välkomna till ett nytt avsnitt av Totosvenskan. Ett speciellt avsnitt då vi befinner oss på allsvenska upptaktsträffen. Och låt oss bara vara ärliga direkt här med att vissa av oss mår bättre än andra. Eller hur Freddy? Ah, vi är kalla. Och rösten förstörd. Vilken där seger igår. På, ett derby som alltså. innehöll precis allt. Och... Att vi får lämna min segern. Banka inte i bordet sa Kalle. Ja, banka inte i bordet det var det sista Kalle sa jag när vi körde igång. Freddie och och han inleder med att banka i bordet. Jag Men bankar i bordet efter en den liten tillrättavisning på sin plats kanske? <laughs> vi tar det sen utanför. <laughs> du, har, du är inte riktigt i, i fysisk skick. Att, Fredrik, jag... Du står upp för den här idag Freddy kommer göra som guldexempel och har vi ursäkt sen efter. Ah, okay. <laughs> Så är det utrett. <laughs> uh, hur mår ni? Alltså... Fem av fem, överallt. Förutom rösten? Mentalt, röst. Jag är så jävla glad bara. Så jävla sjukt, jag trodde fan inte vi skulle lösa det här när vi pettar in 1-1, nån dåre drar igång, Gnaget åker ur inte, i 93e minuten. Det var inte någon dåre, utan det var hela eran kortsida. Kan du bara liksom för alla som tittar och lyssnar berätta hur din reaktion... För Jag har fått, jag har fått ganska bra initierade rapporter om hur Fredrik Arnesson reagerade när Gnaget åker ur-ramsan började rulla. Grejen var, jag var ju inte inne på läktaren då ens. Nej. Jag var ju utanför liksom. Jag kunde inte se de sista tio minuterna. Och, det blir 93 minuter. Och så börjar man höra den här ramsan gå igång. Och alltså. då tänker man att det här är ju inte så jävla smart att göra det. 30 sekunder senare. Finns det inte en enda sopkorg kvar på, <laughs> på arenan. För jag har väl. inte varenda en. Och 1-1, och då känner man att inte den här gången också. Det är så nära och det är en så viktig match för båda lagen. Och att vi är en minut ifrån finalen och sen kommer Viktor Andersson och pillar in den. Och då vet vi ju, många aik är säkert, narrativet hur det kan bli då ute i såna Kanske vi tappar det här. Då. Men den här gången, gubbar, så löste vi det här. Då. Final ja, Fredrik. Oh, oh, Finalen! Fan vad mäktigt! Man får vara <laughs> eh, den vuxna i rummet och eh, säga grattis. Tack broder. Eh, Tack varsågod. Agge. Eh, Spången, hur mår du efter idag? Eller efter igår? Eh, men det, det första när, när Fredrik pratar om, om just den ramsan och, och det som hände där så känner man... Alltså, hade det funnits någon kosmisk rättvisa så hade ju AIK löst det. Alltså, det hade ju varit en rimlig, liksom, ett rimligt utfall utifrån det som man valde att göra på Sofieläktaren. Men, nej, men jag mår såklart, såklart dåligt som man alltid gör nu när man torskar derbyn. Även om, alltså jag vet inte, jag vet inte vad det var, om det var liksom hela, att det, det blev på det sättet som det blev, att vi är sekunder från att torska efter 90 minuter, får in den kvitteringen och sen torskar på det sättet. Men jag, jag kände liksom inte den... Alltså den folk som kollar på det här programmet vet ju om att jag är en känslomänniska. Ja. Eh, både vad gäller eh, lycka och glädje, men kanske framförallt vad gäller liksom, eh, ilska, och frustration och besvikelse. och sådär. Eh, Men, men det, var, det är liksom inte... Det är lätt att tro med tanke på straffar, liksom, det mest dramatiska som finns, och det är mot de två värsta antagonisterna i serien och, och allt vad det är. Eh, att det borde kanske ha varit den värsta förlusten typ någonsin, men, men så kände jag faktiskt inte. Det är mm. väl kanske just att det är straffar som gör att man har lättare... Alltså, du vet, en 2-0-torsk och Djurgården är klart bättre väcker ju en annan frustration än... Jag vet, straffar är inte lotto, men det kanske är lättare att brösta en förlust när det sker på straffar. Jag vet inte. Nej, ja, kanske. Jag vet inte heller. Och så här, möjligt att det påverkar på något sätt att det är... Det är, liksom, det är våra ungtuppar som på något sätt kliver fram i en straffläggning och får ta det ansvaret också med det utfallet. Jag har väldigt svårt att liksom hänga dem på något sätt. utan Snarare liksom, fan vad, vad, vad strängt av dem ändå att på något sätt våga ta det ansvaret. Det kanske på något sätt förmildrar det lite för mig. Jag vet inte. Jag har svårt att komma fram till något slutsats varför jag känner som jag känner. Men det är så jag känner. Med det jag sagt, såklart alltid piss att torska, torska derbyn. Liksom, givetvis. Det hade en kuppfinal mot, mot Malmö hade, det hade ju såklart smakat bättre i munnen än vad det, vad det gör nu idag. Såklart. Josip, hur följde du spektaklet? Var det stora popcornskålen framme, eller? Det var det faktiskt. Ja, det var det. Sjukt nog så var ja, det ja, faktiskt fram. Nej, men det var framme. Mycket upphåsad match såklart, eh, men också en, en matchbild och en, eh, en tillställning över 120 minuter som var värdig en Men Jag tycker att Djurgården fram till... egentligen... De har ju ett läge att göra ett mål. Eh, fram till sista halvtimmen av ordinarie tid så har de full kontroll på det här. Håller med. Eh, och därefter så började smyga sig på någonting som är så oerhört svårt att sätta fingret på. Får vi se om Djurgårdsrepresentanterna här kan förklara vad det var. Men det är, liksom, det är omedvetna, att man inte går in i dueller. man tappar lite konstiga bollar, man tar lite felbeslut. Samtidigt som AIK får kraft och energi av det här. Och får då ettettan ganska välförtjänt, får jag väl ändå säga. Eh, skapar, du har väl en, det är Sotte som nickar i ribban i 89 videlsätter Widell över hela matchen, gör ett par riktigt Tenjo med en nästan räddning på mållinjen. Exakt. Och Widell Zetterström som gör en otrolig match. Ah, ja, en otrolig man. Eh, alltså, det är han vill... och Lukas. Ja, ja Lukas också. Mm. Jätte... Jättebra i den här ja. matchen, men Widell Zetterströms räddningar. Mm. Han har ju en monsterräddning på Pittas nick och Exakt. ett par till utöver det. Och blir ju, med tanke på straffarna, blir ju också Blir den stora hjälten. Exakt. Exakt, och nu när du är inne på Jakob, liksom, så vi har ju varit, man har ju varit lite så här, men Man väntar på att han ska bli den här etablerade allsvenska målvakten och kanske ta ett stig, steg ut i Europa. Men att han har varit lite ojämn. Liksom. Jag tycker så här den matchen han gör igår. Det är, liksom, det är det han har i sig, men det är väldigt sällan det kommer fram en sån 110-procentig insats rak, alltså matchen rakt igenom. Ja, det Fan, jag har en otrolig vara... räddning. varje var 21 minuten där när ja, Pittas pitta nickar? Mm. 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 Den räddningen är otrolig. Och det brukar ju också vara... Alltså, sen... inte för, inte för för, jag håller med dig om att Jacob Widell som är en bra allsvensk målvakt. Men han har ju likt Djurgården också haft en historik att de här misstagen som han har gjort, eller tveksamma ingripanden som han har gjort. De har ju också ofta kommit, inte nödvändigtvis i derbyn, även om de har kommit i derbyn, men i matcher som har haft en stor dignitet, det har varit viktiga matcher, så har han ibland släppt in bollar där man känner att, vad fan gjorde du där? Så att han om någon, tror jag verkligen, behövde mm. den här satsen i en semifinal, i kuppen. Han får göra de räddningarna han gör, han får bli straffhjälten och allt det. Så att, det, det är eloge till honom. Ja, och sen, det, sig, liksom. och det, och det är någonting vi har pratat mycket om när, det är, liksom, när vi pratar derbyn mellan Djurgården och AIK. Liksom att AIK det känns som att de vill gå ut och spela de här matcherna. De brinner för det, men Djurgården har, liksom, har fegat ur lite. Igår var det som att Djurgården älskade det här. De älskade att stå på den här scenen igår. Och liksom, du vet, Videll Zetterström är så bra som han kan vara. Lukas Bergvall, istället för att liksom, vara en ung ungtupp, 18 bast. Och liksom, såhär, det är de här matcherna han ska bevisa sig på. Och han går ut och gör det hymmet likadant. Gulliksen samma sak. Det är spelare som går ut och älskar att spela den här matchen inför den här publiken. Och det är någonting som vi har saknat. Men igår ja, var det som bortblåst. Ja, alltså, Där vill jag ju framförallt stryka under. Jag vet inte om jag delar hymmet kanske, som jag tycker jag gör den är en ganska anonym match. Men jag delar framförallt bilden kring Gulliksen. Och det största beviset på det är ju att så som AIK är i samband med den där straffen, när han gör den målgesten håller på. Men också matchen igenom, så tycker jag att man märker att han blir på plats den spelare som AIK-publiken ganska tidigt vänder sig emot. Att så här, mm. Du filmar, du gidrar, men du vill uppenbarligen vara i händelserna centrum. Du trivs i att vara den hatade. Det är ju exakt den spelartypen Djurgården har saknat genomgående. Och det är Vär, har ju, det, det, det är AIK har AIK ju haft, haft genom åren. Sebastian Larsson, mm. och Nabil Bahoui och Alexander Milosevic som har varit de som har kört händerna bakom huvudet, eller bakom huvudet, öronen och varit jiddrig. Så alltså, det, det är ju exakt den spelartypen som Djurgården de facto har saknat. Och exakt, och sen blir det ju ett crescendo då, när han ska gå och lägga den där straffen. Yeah. Liksom, att han går fram, när han går mot bollen, går och garvar, han, jag vet, garvar du vet, han, han gillar det här. Mm. Och sen straffen han sätter och sen så äh, målfriande efteråt. Alltså, vi behöver inte fastna i det agerandet i sig. Alltså, så här, det är klar, alltså där, den händelsen blir, jag tycker på något sätt att, så här, det är klart att alla aik reagerar och tycker att han är en, ja, trend, mm. väl ord. Men så här, det, är, det är vad det är, det är ett hets som ja som...jaja, skitsamma. Eh, men är det inte märkligt, för att han är straffskytt tre? Väl? Mm, tror jag. Alltså, ah, han, jag han, han tar en straff i mitten. Ja det är, det. Det är Danielsson, ja, Albin och sen är det han. Om det här. han avgör, så här, det är klart, Då, alltså, det, det är ett jävla högt spel ja, ska jag ju tillägga så Att ska så här Hej, du tog straff nummer tre, det är jättelångt kvar. Det och det är en typ kvittering va? Ah, för att Selina har väl smällt ah, in så tredje? Okay. Ja, men det, där alltså. är, det är 100% mindgames från Gulliksen. Han rider ju på den vågen av bra spel från att han kom in i Djurgården. Alltså han har ju på något sätt, en, visst kort tid, men han, han fortsätter ju att legit, legitimera sin prislapp och sitt snack inför, ah, ja. genom sitt spel på planen. Och att, så här, jag Jag fattar att så här, jag kommer ihåg Bessar Sabovic förra året i kvartsfinalen Jag avgör och lägger liksom sina patenterade pistoler mot Malmöklacken. och höll man på att brinna av. Men, så här, en timme senare, två timmar senare. Men det är, vad fan, det är väl precis så det ska vara? Ja, ja. alltså, vi men göra. han avgjorde väl? Ja, det, ja, ja. Det är en Det är det, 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 ja, det ja, men men jag menar, inte alls. Han nej, nej, nej vad, jag ska säger, är... vad jag ska säga med mindgame är att du växlar ju momentum. AIK har precis bytt in en målvakt till straffarna, som ändå har tagit en, ett kuppguld till Malmö. Och har precis räddat. Alltså, precis. Straffen innan har de ju räddat från Albin Och liksom att justera momentum as you go, det, också, det kräver också att... Dels att du ska, göra, du ska liksom spela spelet, men också att du ska leverera. Och det gör ju. Och det är därför... Han fullföljde det med de här dubbla gesterna eller vad det nu än är. Men när vi pratade om, om matchen tidigare, välförtjänt kvittering av AIK. Djurgården börjar bra i, andra i, i första förlängningskvarten. Och Sen så är det ju liksom Det repris på sista tio mm. minuterna. Mm. AIK trycker på igen och igen och igen. Och Jag ska villigt erkänna att jag trodde inte Djurgården hade det i sig. På riktigt. Alltså inför straffarna. Bara så här, det här kan bli riktigt, riktigt jobbigt för dem. Men om man tittar på, på straffarna som läggs. Vilka som lägger dem. Alltså Vi pratade i AIK-specialen. Om eh, att det, det är starkt av de unga i AIK att våga gå fram. Det är ändå Erik Ring, det är liksom, ta -ha. A, ta -ha De gör det. Och att, att ändå här är det hummet, Hymmet, här är det gullixen här är det ett par andra som ändå går in och gör det de ska göra. Att Det visar också att hur långt... AIK från sitt perspektiv med förra året, men också hur långt Djurgården har kommit i de här sammanhangen. Att inte gå och gömma sig, även om det är på värsta tänkbara sätt i 94. Om man tänker att nu, nu, har det liksom, nu har tåget gått. Men att man hittar det i sig och får fram inte bara, vad var det Kim Bergstrand sa? Efter, alltså, jag tror, han bara, vi var ganska lugna inför straffarna. Ja, det kan man vara för att man har varit i situationen tidigare. Men lik förbannat, det är fortfarande nya spelare som ska göra det. Danielsson har gjort en miljard straffar i sitt liv och kommer fortsätta göra det. Men Gulliksen och att de ändå gör det de gör, det visar också på att det finns någonting inför, ja, det, innanför bandet. Det är ju en karaktär att ha, alltså när man såg också... Vart att straffarna blev mot norra, då tänkte man okej, okay, fördel AIK. Sen ser man också att vänta, AIK får börja slå. Där finns det också historisk statistik yeah. som är 60-40, att laget som börjar slå är de som går vidare. Och där är det ju också bara, tyvärr, för min del, att lyfta på hatten för Djurgården som ju visar ett pannben. Att så här, skitsamma att det är mot norra. Skitsamma att det är AIK som börjar. Det är ändå Djurgården som går vinnande ur det, så att mm. det. Det är tyvärr bara att lyfta på hatten för det. Sen håller jag med dig på och det är väl kanske någonstans där som jag tror att eh, det kanske är därför Spången och jag delar känslan av att så här, jag har varit med om värre derbytorskar. Även om det kanske låter sjukt för det är på straffar, det är en semifinal. med allt vad det betyder, att Djurgården bara går vidare betyder att man är klara för Europa. Det var mycket i potten mer än bara en finalplats. Men det som jag, alltså Man har haft farhågor om AIK sen höstas och framförallt förra våren. Det man ändå såg och den rädslan man hade inför inte bara den här matchen utan säsongen var hur hanterar AIK ett underläge i den här matchen? AIK hamnar i ett underläge i den här matchen. AIK lyckas ändå få till en ganska bra forcering där man maler ner Djurgården. Man är väl uppe i typ 12, straff, eller 12 hörner i matchen. Eh, AIK, Det har också varit snack om unga spelare. Henning byter in unga spelare i den här matchen. Tre stycken. Itaha, Ring och Viktor Andersson som får ja. göra målet. Han gör också taktiska förändringar där Rui Modesto kliver ner på högerback och visar att fan, vi ska gå för forceringen. Och jag tycker att man i slutkvarten, men också under förlängningen, är... På det stora hela under förlängningen, det bättre laget i den förlängningen. Man klarar av att föra spelet, man klarar av att skapa målchanser på eget bevåg. Lite det vi pratade om innan matchen, att mot Mjällby och Kalmar var AIK ganska tillbakapressade och man hade svårt att föra ett eget spel. Så att trots uttåget så känner jag som AIK, med lite mm. distans till matchen, att jag fick ganska positiva svar ifrån vart AIK befinner sig mm. säsongen 2024. För att Djurgården är... Och det har vi sett under kuppen och med värvningarna som har kommit att det är nog kanske den tydligaste utmanaren till Malmö om guldet. AIK kom 11 i fjol, men tar den tydligaste utmanaren till guldet till en straffsparksläggning. Det säger ändå någonting om att okej, okay, vi kan vara med där uppe på allvar med Elfsborg, med Djurgården, med Malmö till viss del. Men ni fattar vad jag menar. Att jag tyckte det gav en indikation på att okej, okay, AIK kan faktiskt vara ett topplag 2024. Det suger såklart att förlora, men svaren jag fick var ändå Positiva. ni mm, ja, förstår. Och jag fotbollsmässiga. Och jag, och jag tror att, det är, jag tror att du, du är inne på någonting där, Svanen. Det, det kanske är det som, som är den främsta anledningen till att man ändå på något märkligt jävla sätt kan, kan se på den här förlusten med lite distans och lite nykterhet att okej okay, fan. Vi, för, för just det du är inne på, att så här, matcherna mot Kalmar och Mjällby var väldigt väldigt präglade av förutsättningarna och resultatet. Nu blev det någonting annat. Det pratade vi också om i fredagens avsnitt. Okej, okay, vad, vad händer? Vad händer om Djurgården tar ledningen ganska tidigt? Vilket de ju faktiskt gör. Eh, sen så tar det, tar det kanske lite väl lång tid tycker jag innan AIK börjar, börjar liksom sätta en press på Djurgården. Men, men, ja, men om, vi, om vi utgår från någonstans runt en timmes spel så efter det så lyckas vi trots allt mot, mot Djurgårdens defensiv som har, som har sett fantastiskt ut. Vi lyckas sätta dem under en press. Vi lyckas Skapa lägen ur det egna spelet. Eh, alltså det vi var inne på, dubbelchansen där, där först Widell sätter, men även Tenjo gör liksom jätte, jättebra räddningar. Eh, Pittas har visserligen en i första halvlek, men, men kvitteringen på något sätt, även om det kommer i grevens tid, så den är ju faktiskt rättvis mm. utifrån den sista halvtimmen ja, som är av ordinarie tid. hur matchen har sett ut? Liksom. Ja exakt, och, och det, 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 känd, det trodde väl kanske inte riktigt jag utifrån så som ARK har sett ut och sett att AIK spelar fotboll på. att jag kände väl på förhand att första målet vinner. Så, så kommer det nog vara. Och när Djurgården gör det så pass tidigt så kände jag att uff, hur ska vi hämta, hämta oss ur det här? Hur ska vi kunna förändra en matchbild? Det har varit ett frågetecken i alla fall jag kanske haft kring, kring Henning. Hur skicklig kommer han kunna vara på det att, att jaga en kvittering och jaga ett segermål? Det visar han, tycker jag, med, med, med de förändringar han gör. Både, både modet i att kasta in alla de här ungtupparna. De får knappt vara med och spela 11 mot 11 på träning, några av dem. Men får gå in här och vara direkt avgörande i form av Viktor Andersson. Uh, och jag tycker också att man visar upp ett relativt mod även i förlängningen. Det är klart att stora delar av förlängningen var väl lite tillknäppt. Att både, ja, men båda lagen vill spela av man det lite. Man, riskminimering också. och så vidare. Man är trött i skalle och ben och allting. Men, men jag tycker ändå att AIK är det laget i förlängningen som ändå går för tydligast. I alla fall är, är bäst i förlängningen utan att på något sätt liksom Sen har Djurgården den stora chansen ja, i förlängningen. typ det mm. sista som händer. Där mm, man ju no. blir, blir tokig både på Acke och, och den marker, det markeringsspelet som, som visas upp där. För det är ett jätteläge i mm. får. Men Men det kanske är på något sätt att allt det gör att man ändå känner att ah, okej, okay, fan om vi kan stå upp så här mot ett Djurgården som ändå har satsat både, både pengar och, och, och tro på den här truppen och man har kvar paret och allt det här. Att det kanske gör att man känner fan, ah, ja. Det är väl okej okay då på något sätt. Hur, hur okej okay det nu kan vara efter en derbytorsk. Jag tänkte på en annan detalj. just När du nämner att Henning för en gång skull dels gör byten och dels gör förändringar. Alltså jag tror att det, det är en för honom ganska tacksam sits att det är ett derby. Att du behöver inte instruera så jävla mycket. Utan du, du kan komma ganska långt på entusiasm och bara liksom att föras fram av läktarna. Hade detta varit mot jag vet inte MFF eller mot ett annat lag så hade det då kanske det hade varit en viss justering men inte den här totala liksom medbyten med, med allting annat utan att okej okay, eh, ni ungtuppar, ni vet vad det innebär att spela för AIK. In och spela bara. Gör det inte så jävla svårt. Vi flyttar en, två positioner, pang, färdigt. Att du inte behöver överarbetare eller liksom, sitta och, och gaffla i örat på den som ska bytas in med 10-15 olika taktiska direktiv. Ut, kör och så får vi se hur långt det räcker. Och Viktor Andersson utifrån hans insats, det är ju helt rätt gubbe att slänga in. Ja och, och sen fick man ju... Man blev ju också liksom... Eh, man fick sen här, jaha vänta nu. Vi kan, vi, det finns ju faktiskt yttrar som kan göra sin gubbe i den här truppen. Honom pratade vi också mycket om inför förra året, men fick ju inte särskilt mycket speltid nej, i AIK förra Nej året. nej, fick, fick någon chans där på sommaren och gjorde det mm, ganska det bra. Redan då. Ja, men bara såhär, spelare som kan slå sin gubbe, det, det är inte riktigt, det är inte så vi har spelat. Men det visar ju också att, såhär, vänta, det, det kan ju finnas. Alltså Erik Ring får ju ett kraftigt övertag. Ute på sin, sin högerytterposition och, och radar upp hörner och, och, och är jättefarlig och Viktor Andersson är den som kvitterar. Eh, som sagt, tungt och torska derby. men för framtiden och för att gå in i den här säsongen så finns det ändå grejer att ta med sig eh, mm. om man liksom bortser från besvikelsen i att förlora derby. Men det är intressant, nu har vi tre minuter kvar innan Kalmar kommer in, då, men, men, så här, men just, just känslan som, som ni har. att... Så här, det svider inte så mycket den här frusten. Det är klart det svider, men det svider ni, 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 har, ni har ju berättat varför. Ja. Och, men, men, men för mig var det helt tvärtom. Alltså, igår, det var på liv och död. Alltså, hade vi förlorat igår, då hade det varit min värsta förlust någonsin mot AIK. Och vinsten igår hade varit den viktigaste. För, att för Djurgården var det en sån otroligt viktig match, för att liksom, så här, hade vi torskat igår då sa han, hur, hur, hur summerar vi det här Svenska kuppen? äventyret och, Vi riktigt till för förvisso, men så här, vi blir inget Europa. Vi vet att så här, vi, vi måste komma ut i Europa. Vi måste nyttja vår position vi har fått i Europa med att ha en lättare väg till gruppspelet i och med att vi är högt sidade. Så för Djurgården betyder det här så otroligt mycket. Och det tyckte jag kändes på läktarna också. Att det var en sån extremt jävla passionerad match igår. Även på era läktare också, men på Djurgårdsläktarna det var det en helt annan nivå. av så här jag under, vart vart, vart jag, kommer den säsongen ta vägen? lite så Jag det, faktiskt men... under på att det var känslan man fick. också Jag har ju platser ganska, ganska exakt på mittlinjen. Och, och jag kan skriva under på att jag vet inte senast jag upplevt Djurgårdens kortsida. Alltså så pass... Inte bra, men så pass laddade, som du säger. Mm. Att Man kände ganska tidigt att det var någonting lite extra i luften därifrån. Det brukar jag inte uppleva. Utan jag, alltså match, sen, är sen, matchen igenom pratar ni om Ja, ah, jag pratar om ja. mer eller mindre matchen igenom. Och och det sen, jag också märktes efter, efter AIKs mål, att det, är som, det är ganska mycket som att luften går ur Sofia Läktan efter det målet. Mm. För att man hade räknat med att matchen är... Jag, uh. alltså, jag, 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 alltså, jag har den här som topp 1 vinner Det som skedde igår. Bara, du vet, så här, om vi ser liksom, matchbilden rakt igenom, vad, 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 vad är det som händer i den här matchen? Liksom? Vi har Acke Björnströms liksom, Armbåge mot Falenius. Alltså Det är så extremt explosivt på planen, det är så mycket känslor. Och sen så allt som händer med ett tidigt mål, det är Lucas Bergvall alla som får göra det. Ni gör ett mål in i tredje minuten, det händer ju inte. Det händer ju inte. Nej, jag jag kan fatta Djurgårdsperspektivet. Och sen liksom, förlängningen, att det går till straffar. Alltså för mig innehåller den här matchen allt. Man Vi om derby. ska komma tillbaka till derbyt vad Vi kommer under den här sändningen få besök av andra representanter, representanter. Nu till exempel då, när Kalmar tågar in, då får de Hur två derbykombattanterna flytta på sig och in istället då, med Jensen och Skrabb. Välkomna gubbar, kul att se er in person. Vi brukar bara se varandra genom en skärm. Det är detsamma! Ja, tack så mycket, kul att vara här. Ja. Hur, vad säger ni om dagen hittills? Simen Jobbig. dag. Lite närmare Det är väl inte riktigt den här äh, scenen man är mest bekväm med. Att vara uppe på scen och se några spotlights på sig. Man har jag en boll med sig då. Och det man är trygg i på ett annat sätt kanske. Du är ju ändå van vid micken, tänker jag, med podden och allt Ja, det. men det här blir ju lite mer äh, Så här <laughs> Sen är det säkert betydligt fler som lyssnar nu än vad det var då, men, äh, men det blir på ett annat sätt. Uh, Jens, är du lite mer trygg i, med spotlights på Jag älskar eller? det. Ja, ah, du älskar det, <laughs> eller hur? Eller hur? Nej, Men uh, hur, mår, uh, hur mår ni i Kalmar just nu? Mycket bra, skulle jag säga. Vi um, tycker vi har haft en väldigt bra försäsong. Och, um, det tror jag den flesta lag vill säga de har haft. Men uh, jag tycker att vi faktiskt... Borta um, lite med Simon. Alltså, nivån på träningarna tycker jag är väldigt hög. Uh, och tekniska nivån, tekniska taktiska nivån, uh, fysiska nivån. Uh, på ja, ett bra ställe just nu helt enkelt. Så, det är klart att vi är jättebesvikna över att inte gå till i Svenska cupen, äh, men vi tyckte att vi presterade bra. Äh, och vi... Ja har helt enkelt ingen bra känsla inför allsvenskan. Simon, om jag börjar med det här. Vilka steg tycker du att ni har tagit som lag jämfört med förra säsongen med tanke på att det kommer? Jag kan tänka mig att det är ganska mycket nytt i början när man får ny tränare. Men sen när man kliver in på år två så kanske man känner att okej, okay, nu har vi koll på grunderna i vad, i vad Henrik vill. Nu kanske vi kan ta det till, till nästa nivå. Vilken är den nästa nivån liksom, som ni vill till? Ja, du är inne på helt uh, riktiga grejer där. Uh, första året blir det att man ska anpassa sig lite efter vad Henrik vill få igenom nu får vi bygga vidare på den grejen. Vi har fått in spelare som passar väldigt bra in i vårt spelsystem. Vi har en, ett gäng unga spelare som inte spelade så mycket i fjol som har höjt sig väldigt mycket. Så där, bara där så, så känner jag att vi är mycket längre fram. Och sen, sen är det lite offensiva bitar i hur vi ska göra mer mål som vi har jobbat på mycket. Och, där ser vi också tendenser och XG och sådana här parametrar som är, är mycket högre. Så det, vi är absolut på rätt väg. Jag tänker, du som, som nytillträdd lagkapten efter att Ricardo har lämnat också. Vi, vi pratade lite om det i tidigare avsnitt. Att var du ett, ett element för det, för det uppdraget eller hur du kände kring den rollen? men Hur, hur är det att, att vara officiell lagkapten nu i, i KFN? Uh, nej, men det, det är ju nära. Uh, sen uh, det är det lite andra bitar som man, man får göra, till exempel komma hit. Uh, <laughs> som man inte kan undvika längre. <laughs> nej, men uh, men uh, ja, vad ska man säga? Det, sen, sen tror jag inte jag kommer leda på ett annorlunda sätt än vad jag gjorde i fjol. Uh, och sen är det viktigt att ha med sig att det är en, en som har binden på armen, men jag, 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 jag tycker vi är flera lagkaptener som hjälper mig att driva omklädningsrummet så som vi vill och, och liksom se till att gruppen mår bra på, liksom i vardagen. Så det, det är inte bara jag som, som gör något speciellt. Mm. Hur resonerade du kring, kring valet av Simon? Nej, för mig var det väldigt naturligt. Jag tycker um, utvecklingen Simon hade i sitt ledarskap under förra året um, var väldigt, väldigt bra. Stärkt. Och han ska egentligen bara göra detsamma den här säsongen. Uh, för han var också en informell ledare förra året. Så för mig var det ganska naturligt att Simon skulle vara lagkapten äh, tidigt. Men vi har också, som simman nämner, ett, ett bra gäng som hjälper honom och stöttar honom. Äh, vi har många erfarna spelare i Kalmar FF som har stor erfarenhet i de där spelen i Kalmar FF, i Allsvenskan, utomlands. De, de stöder och hjälper naturligtvis också mycket. Så, men, men det var ganska naturliga steg för Simon att ta. Vilka delar i spelet, lite samma fråga som jag ställde till Simon, då, men vilka delar i spelet känner du att ni behöver? Och vilka delar i spelet har ni skruvat på extra mycket här nu när grabbarna ändå lärt sig dina grunder och dina principer? Vad behöver ni bli ännu vassare på? Jag tycker att vi tog några bra steg, speciellt under hösten, i hur vi skulle attackera motståndarna på det ännu bättre sätt. Och som är alltså är lite spännande när man kommer tillbaka från äh, semester och Nya spelare kommer, och någon lämnar. Äh, ska vi gå två steg tillbaka för att börja om eller kan vi faktiskt fortsätta den här resan? Och där måste jag säga att spelarna responderade på ett väldigt fint sätt och var, var redo för dag ett, att vi skulle fortsätta den här resan framåt. Och de nya spelarna som kommit in har också blivit äh, coachade av de äldre spelare för de har känt principerna, känt systemet, hur vi jobbar, hur vi tränar. Och det har de också hjälpt väldigt mycket till Och har underlättat den här processen för de nya spelarna. Så, så det var en, en häftig resa här de första månaderna. Så, men nu, nu måste vi visa det i tävlingsmatcher. Och det, det är nästa steg. Vilka förväntningar är rimliga att ha på er den här säsongen, Simon? Vad, vad känner du där? Vi har fått se mediatips och annat. Vart, vart hamnade ni där? Median hade väl oss som sjua, va? Min, min åsikt är att vi är bättre än i fjol. Vi är längre fram än i fjol på samma tid. Så att vi, våra målsättning är att vi ska vara bättre. Sen är det ju så här... Vi ska vara bättre poängmässigt, tabellmässigt och hur många andra lag är bättre än vad de var i fjol. Så, så att, att ställa ut poängmål och, och, och tabellplacering nu är svårt. Men, men att vi inte ska, ska vara... Ett bättre lag än i fjol så har jag svårt att se. Hur tycker du att ni har ersatt... För ni har tappat, om vi räknar från sommaren, de med Mileta först och sen därefter Dennis Hymmet som går till Djurgården och så Friedrich som går till Malmö. Hur tungt är det att vara liksom en spelare när man tappar spelare som har varit liksom fundamentala för er? Ja, det är klart att när man kom i januari var det lite... Tunt i omklädningsrummet, många tomma platser, men Jörgen gör ett fantastiskt jobb och som jag sa innan, så de spelarna som kommer in så, så passar perfekt och Samuel är en målvakt med väldigt hög potential som kommer in och Dino Islamovic är ett monster som ni kommer få se under säsongens gång. Att det, jag tror vårt samarbete där kommer det kommer fungera mycket bra. Och sen är det ju kanske lite mer välkända spelare som Agassi och, och Jonte som man vet att har en väldigt, väldigt hög nivå. så att, nej, Jörgen har gjort ett, ett väldigt bra jobb och, och vi har absolut ersatt de som vi har tappat. Hur är status på Dino? För att han var inte riktigt 90 minuters redo under kuppen, Hur ser den ut inför allsvenska starten? Ja, det är klart, Dino kommer ju in. Passar på den profilen vi har sökt, på en annan anfallare. Man kom ju in och inte spelade match i det maj månad äh, förra året, så det är klart. Han har ett, ett, ett lite längre sträcka innan han är redo till 90 minuter det, och det måste, måste vi respektera. Äh, men han visar upp sig på träning och han kommer mer med i fats äh, och bättre, bättre fysiskt. Äh, vi, äh, vi hoppas det går, det går så snabbt som möjligt, men äh, vi, vi måste också ha lite tålamod äh, med Dino. Om vi tittar på, eller det, det ryktades, vi skrev ju bland annat det är ganska, ganska roligt om Mark Nilsen i, i Vidovre och det var spekulationer om att han skulle vara nära och så vidare. Och så tänker man att det är en naturlig position som ska ersättas efter att Olofsson har lämnat. Och nu, vad var det, igår så försvinner Axel Lindahl på lån till Häcken i någon ganska allsvensk ovanlig kontext. Hur, hur ser det arbetet ut där eller var det, var det väntat eller hur, hur resonerade ni kring det? Ja, vi resonerade ju, alltså det var en möjlighet för Axel äh, som han fick. Äh, ingen hemlighet att Axel också, speciellt under hösten, inte fick den speltid som, som han äh, äh, ja, gärna ville ha. Äh, och det, det var en bra möjlighet för honom, så det är klart det är trist för oss. Äh, vi, vi tappar Axel. Äh, vi tycker att han är en duktig spelare, en, en väldigt bra person. Äh, men man önskar honom lycka till i Häcken. Det var en bra möjlighet för honom. Och så handlar det om att vi äh, Kanske kolla lite på den positionen, äh, men kanske mer över mot vänster. Äh, för det är ju precis där vi faktiskt saknar en spelare efter att David lämnade det till Polen. Så vi har ju Johan Karlsson, en spelare som, spiller det, som äh, också under fjolåret tog, tog bra steg. Var med i landslaget i januari. Mm. Och så har vi Arash Jafapur, som, äh, som jag tycker under den här försäsongen kanske är den spelare som har tagit största steg äh, och, och varit väldigt, väldigt stark i både träningsmatcher och cupmatcherna. Precis på där vi har vi väldigt bra täckning. Hur är dialogen annars med Jörgen? Du nämnde att vänsterbacke kanske är någonting ni tittar på att ta in innan allsvenskan börjar. Är det några fler hål i truppen som ska täppas till innan vi sparkar igång? Nej, det tycker jag inte. Jag tycker att vi har en väldigt stark trupp. Konkurrensen på mittfältet äh, i, i anfallet är väldigt stor. När vi får spelare tillbaka, vi har ju fortfarande lite, lite skador på några spelare. Och som jag sa förut, några spelare som också behöver komma i, i och i form. Jonathan Ring inklusive, som, som också behöver lite, lite, lite mer tid innan han är riktigt redo. Dino, när han kommer i, um, i 90 form, har vi uh, två extra spelare till anfallet. Uh, Mittfältet, naturligtvis, med Calle Gustafsson, om uh, han är med i full träning just nu och vi hoppas att se honom någon gång uh, under den nästa period också. Så, så bör det vara riktigt bra konkurrens på de positionerna. Men det är klart, är just nu um, ja, är vi... Um, en man kort, helt enkelt. Så det är ju där först och främst, där vi, vi kollar lite. Så får vi se. och Kommer det ingen så löser vi också det. Aras har under matchen har faktiskt spelat mest vänsterback och har ju gjort det väldigt, väldigt bra. Om inte annat kan du sätta in Simon, kan spela överallt. Det, det är den jag med Simon här efteråt. Han, <laughs> han, <laughs> han, kan, han kan absolut täcka den positionen också. Alltså, det måste jag säga. Alltså, Simon har spelat väl sexor, åttor, tior, nior på i säsongen, så det är väl nästan bara ytterbackarna. Där, där, Saknas på, på den. Mm. Det var det jag tänkte avsluta med Simon. När vi hade med det senast i Tottosvenskan så hade du precis gjort 2 plus 1. Spelade som nia i en träningsmatch då. Och då sa du att ja, jag har två mål per match kan jag lika gärna fortsätta spela här. Vart, om du får sätta ut dig själv först i Henrik startelva, vilken position vill du ha då? En av tio. Uh, och jag tycker med kontinuiteten, man fick lite mer uh, under hösten i fjol. Var, under sommaren blev det lite möblemang, det var mycket matcher och lite avbräck, några som är borta, så fick man ju lappa lite. Men liksom när man fick spela match efter match så ska man slipa på detaljer på ett annat sätt och, och där tycker jag att, att tian är den roll som, som passar mig bäst. Att man kommer även till avslut i box, men även kunna sätta upp andra. Och, Hitta de här ytorna. Hur eh, många poäng gör du i år? Mer än i fjol. Mer än i fjol? Ja. Okej, okay, bra. Eh. Ta med i fantasy. Ah, ja, bra, bra. det tar vi med oss. Jag skriver upp det här. Eh, Ta med mig det. Eh, vi ska byta ut er. In istället med Rydström och eh, AC som står och stampar i katakomberna. Mm. Tack snälla Tack för Henrik. för att förbi, Lycka till. Eh, ut med två, in med två. Med, så det blir. Med danska, in med två danskar, in med två danskar. Exakt. Ja, sätta plats på enestet. Snakar ja, vi Vi blandar och ger litegrann. Det grann. är fritt fram. Du, du får prata precis hur du vill. Inga konstigheter. Välkomna grabbar! Tack så mycket. Tack så mycket. Det är, bra. Det är bra, bra tycker jag. Det är bra. Hur är det själva? Vi når. Vi når. Henke. Så, så. Det aj, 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 aj. Den är det tight. Så är det tight. Så slå er ner. Hur mår ni? Bra. Ja, bra tack. Eh, Gratulerar till uh, finalplats. Mm. Tack det för var det. spännande match i 45 minuter, sen gjorde ni som mot Norrköping, Lai. Var det, Vilken växel gick ni på i andra halvlek mot Halmstad? Men, eh, matchen är i, ibland så kanske ibland, om man ska svara allvarligt, så kanske man, matchen är ju, ja, 90 minuter om det inte blir förlängning. Eh, så, och, och vi pratar väl om att vi gör saker som vi kan dra nytta av i, i delar av, av, av matchen. Och, eh, sen kanske man har en bild att man ska skapa målchanser från första sekund. Men eh, mot, mot Halmstad så vet du att de kommer inte ge, ge dig många millimeter. Eh, men jag tyckte vi hanterade det bra. Eh, och sen kunde vi, vi kan ju växla upp också med våra byten och med truppen vi har. Eh, om, om inte jag eh, gör helt felaktiga byten. Men, det händer. Det händer ibland. Ibland. <laughs> det, kan <laughs> hända. Det, kan hända. det kan hända. Ni eh, har ju imponerat eh, orört här i, i inledningen, får man säga. Det, det var ett Norrköping som såg ut att ta slut efter 60 och lite liknande var det väl här mot eh, Halmstad. Jag ställde samma fråga till Henrik Jensen som nyss var här. Att vart känner du att ni är nu när det är liksom ditt andra år i klubben? Och jag gissar att så här grundprinciperna har nu laget lärt sig. Så att vad, jobbar ni, vad har ni jobbat på nu? Ja, eh, det är väl en, en fråga Anders kanske kan svara på utifrån... Eh, vi kan kolla vilka principer... Äh, det inte mycket Nej. vi jobbar med. <laughs> vi tränar bara. <laughs> <laughs> jag, jag känner mig mycket tryggare eftersom jag kan miljön. och, och, och eh, Tar jag förra året vid den här tidpunkten så handlar det fortfarande om att och skapa relationer. Eh, inte bara till spelarna utan till, till folk i organisationen. Uh, sen så tror jag väl aldrig att man känner att man blir färdig. Mm. När man känner att okej, okay, nu, nu sitter de där bitarna så vill vi addera saker. Men uh, ja, som sagt, Anders kanske kan svara på det. Men min bild är att vi har många alltså, fler sätt att agera på. Det har ju varit ett, en målbild jag har haft som tränare. Att vara sådär populärt uttryck flexibel. Motståndaren gör så här, då gör vi på det här sättet. Motståndaren gör på ett annat sätt, vi gör något annat. Utan att för den skull. Pratar för mycket om motstånd va? Um, Anders, hur mycket nytt har det varit den här försäsongen kontra den förra? Uh, det, det vet jag inte. Det är ett annat sätt. Man kan säga Sist sista år var det ju mer som att få de tankarna från uh, tränarens huvud ned i spelarnas också. Som är ju den svåraste delen. Nu är det ju liksom att ta nästa nivå. Samtidigt med att de nya spelarna som kommer in också ska ta den informationen. Igen. Så, uh, så det är väl, vi börjar väl på ett annan stadie nu här, än vi gjorde för ett år sedan, äh, så, så det är väl bara positivt. Äh, vi måste ta det också. Hvor, hvor, hur äh, ligger du till? Hur nära är vi att äh, få se dig från start i, i en Malmö 11? Jag hoppas nära, men äh, nej, det är ju både kroppen och timingen som ska vara bra. Äh, jag har varit ute länge. Jag var helt nere och lekte. Och så vet man också med min gamla kropp att äh, det tar tid att, att komma igång. Och förhoppningsvis har vi en lång säsong, uh, så, uh, så jag har fått träna mycket och sprungit mycket. Och, och tränarna har piskat mig mycket här de senaste veckorna. Men, uh, men uh, det är bara positivt och uh, jag närmar mig. Är det skönt också som, som ändå lagkapten att se... Alltså vi, det har varit mycket snack, fram, framförallt från folk i den här stan, om att Malmö är ett lag med Kristiansen och Malmö är ett lag utan. Att se de framstegen som Malmö har gjort. Att, det kan bli 4-0 även utan AC, eller det kan bli en kontrollerad matchbild utifrån ett tränarperspektiv. Eller att Malmö är inte lika beroende av dig som de var tidigare. Hur, hur är den bilden? Hur det du ser det ut ifrån? det utifrån? Ja, alltså, vi vann också 6-0 tror jag mot Varberg borta där jag satt på, på bänken. Och där vill jag gärna in och, och göra lite poäng, men äh, fick jag inte från tränaren <laughs> så, äh, så... Nej, det, det tycker jag absolut inte. Jag tycker vi har så en, en stark trupp och så mycket kvalitet i laget. Så det ser jag inte stor skillnad på. Jag tycker bara det är äh, fantastiskt att vi har kommit så långt på så kort tid. Och vi vet att vi har en otroligt spännande säsong framför oss. Äh, ambitionen är att gå till Europa, men också att vinna allsvenskan. Och det vet vi är en, en stor uppgift. Äh, att spela två turneringar. Så, äh, så, så det ser vi fram och Då vet vi att vi har behov för inte bara 11 spelare, men alla 30, eller hur många vi är, som har den kvalitet som mm. De behövs för att spela i Malmö. Ja, och för de spelarna som har kommit in, framförallt Jens och, och Erik Botheim, de pratar ju hela tiden om, om gruppdynamiken och att det är en god grupp och en enkel grupp att komma in i. Vad, liksom, om du jämför förra året med det här året, vad tror du det gör det som är att de, de säger så? Jag tror att alla säsonger vi har haft så har vi alltid haft en bra dynamik i gruppen. Jag tror att alla tränare och alla spelare som kommer till klubben de känner av att att Det är en god gru, grupp, vi tar hand om varandra. Vi vet att oftast det oftast är uttryck med det är oss mot resten. Äh, men det gör också gruppen och klubben starkare, att vi vet att vi ska hålla tillsammans. Äh, vi ska göra det tillsammans och vi är beroende av varandra. Äh, så, så det är den en ny sak. Det har alltid varit där. det. Det kände jag också när jag kom i 2016. Att det, var, det var något speciellt här i Malmö äh, och det är viktigt att man behåller den kultur. Äh, för det är den som också är fundamentet för succé. Mm. På tal om oss mot resten, tror du också på cupfinal i Stockholm? <laughs> jag är helt övertygad om att det inte finns fusk i det här. Men det kanske man ska ha med på kasino nästa gång. <laughs> Statistiken talar <i> sitt <laughs> ja, tydligaste språk. På tal om det där oss mot resten. Jag vill fråga hur, hur, ni liksom, hur jobbar ni med att inte... För det byggs ju upp ett narrativ. Vi såg här inledningsvis idag att det var så här, Tror vi att Malmö joggar hem serien och det ska vara klart i omgång 25 och allt det här. Hur jobbas man för att inte dras med i en övertro på att man är helt överlägsen och vi kan gå ut och ställa ut skorna. för att Det inte bara... Det såg vi mot Norrköping och vi såg det mot Halmstad. Det är ändå matcher som står 0-0 ett och det är ganska jämnt fram till 60. Att inte drabbas av hybris. Alltså jag, nu är det mitt andra år i Malmö och jag måste säga att jag trivs väldigt bra i i mentaliteten som, som härskar där nere, får vi se, eftersom vi är upp i Stockholm nu. Där, där det, man tar det för självklart att man ska försöka vinna varje match. Men i det så måste det finnas en ödmjukhet. Jag vill liksom addera det med Anders, här, att även när Anders inte var på planen... Det var, när, när det blev som det blev i maj, du var väl ifrån kanske några veckor. Men sen har ju du varit med i gruppen, i laget, och varit... Äh, väldigt, väldigt viktig för vår grupp när det kommer till hur vi hanterar den här typen av situationer till exempel. Jag har ju använt dig i möten, din erfarenhet utan att du har kanske vetat det, så jag har bollat in dig. Och Sen har, har, har vi kunnat tanka av det Anders är och står för, och hans mentalitet, in på Nanasi till exempel. Hur är Anders på träning? Då måste Sebbe lära sig det. Det är ju så du skapa en kultur som kan stå emot det här yttre trycket eller det här att vi ska bara jogga igenom. För det finns ju ingenting i Anders mentalitet som, som säger att okej, okay, vi går ut på halvfart. För att det, är, det är därför vi är försiktiga med honom i, i belastningen. Alltså, han sitter ju här, låter som att... Men, för att när Anders går ut och tränar, då maxar han. Det är inte alla som gör det, men om han gör det som kapten då blir det rätt lätt för alla andra att se att det här är nivån. Och så försöker vi givetvis ta in spelare som Jens och Erik som också älskar att spela fotboll, träna fotboll, oavsett vad du har uppnått. Och det är ju det det handlar om till slut. Och sen får folk gärna tycka att vi är fantastiskt bra och jogga, Jag tar det som att det är något positivt. Men vad, hur kan mina ledande spelare, och det är ju Anders ett praktiskt exempel hur hanterar de var idag? Det är ju det som till slut blir avgörande. En, en sista fråga här innan press Frida säger att det är dags att, att runda av. De här bilderna på dig och Jens Trygg när han presenteras har blivit väldigt omtalade i alla fall i Malmöled. Det okay. ser det ut som två, två ska säga, förskolekompisar som ja. står och kramas. Och ja. sådär. Hur, hur mycket hade du att göra med, med den delen egentligen? Inte mycket, tyvärr. Men uh, jag fick där 10 procent. Så lite då Men nej, det var inte mycket mig. Uh, de vet ju vad de söker. Och, uh, sen handlar det också om tajming ibland. Uh, ibland är tajmingen bra, ibland är mindre bra. Men, men uh, det är därför det där finns agenter, det finns bra det finns uh, personliga behov också. Uh, så timing var bra för Malmö, men också för honom. Uh, så, uh, så det är alltid bra att få in kvaliteten i, i truppen. Uh, jag känner till hans mentalitet. Uh, jag vet vad han står för. Uh, han har spelat i Brøndby också, i Danmark, som har press på sig. så uh, Han har liksom kommit upp med den utbildning att, att det är stora krav på omvärlden. Så, uh, så det var enkelt jag, för honom. Jag frågar Anders dock om, om Jens orkar med långa möten och långa träningar. Det sa du då behövde du inte höra mig, du behöver inte kolla mig. Härligt, gubbar. Jag har bara ett, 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 ett sista önskemål till dig, Henrik. Det, är det här med Taha. Starta honom eller byt inte innan alls Det är elakt att byta det där innan är 70. Alltså, det Elakt för honom eller är motståndarna? Alltså. Jag led så mycket med stackars högerbacken i Peking. När han såg att Taha stod redan. Ja. Det är inte schysst Det där alltså. ja, Det var faktiskt en, en rolig... Upp... Det var en speciell... för man kände också hur vår publik Var Ja. ja, men det är inte kul. Han tog ett kliv ja, det är tillbaka, unfair. det känner ah, ja, Nej, unfair. det är faktiskt... Han låg nära i 70 minuter, sen sånt han Taha. Nej, nej, nej. Det en in i mitt eller två efter. Inte snällt. Inte snällt. Eh, hörni, tack för att ni tittade förbi. Så tack så mycket. Stort lycka till. Tack. Kör hårt gubbar. Tack, tack, tack. Ska vi välkomna in uh, Mjällby på tur va? Kolla, det är sydsvensk Ja, men visst. Sen är jag färdig. Sen är det klart alltså. Nu är det Torstensson och Jakob Bergström som har... Tagit plats här. Tjena, tjena, välkomna! Ni kliver rätt in i livesändningen. Det är bara att sätta er ner Jakob ta god Jakob dagens, goddagens, Hur mår ni? Ja, det är bra. Hektiskt, man slussas från ena rummet till det andra, men det är så det ska vara. Ja, då, inget, ja. inget tågstrul sedvanligt från södra Sverige Aj, idag? Flyg, flygstrul var det först. Fick med att flyget var inställt, men det löste sig. Så de återinsatte ett flyg igen, så att eh, det, blir, det blir bra. Ja. Jag, jag står och pekar här utanför bild. Reseledare och klubbchef Jakob Lennartsson. Ja. Det är klart att pengar finns va? <laughs> det är inga <laughs> problem. Privatflyget, ingenting. Ja. <laughs> Jakob, eh, har ni repat er efter det sura kupputåget. Ja, det har vi väl. Men det är ju klart, igår så hade man gärna velat spela en semifinal på Strandvallen istället. Så... Nej, ja, det var röv att åka ut, men livet går vidare. Vart känner ni att ni står annars? För kollar man resultaten över hela försäsongen, kuppspelet inkluderat, så har ni ju imponerat. Och enligt vår svenska där vi håller på med koefficienter och grejer, så är det ju ni som har toppat den från start till mål. Så resultatmässigt har ni ju sett Starka ut, men Vart känner du att ni står? Ja, men vi, har, vi, har väl, vi har väl byggt ganska strategiskt på, på de delarna som, som vi ville jobba på. Som analysen gav alltså i vår speluppbyggnad, det offensiva spelet, spelet i runt motståndarnas straffområde. Och det, det tycker jag. Vi har ju, precis som du säger, vi har väl nio matcher spelade. Nu har vi bara förlorat två, många av de mot allsvens motstånd. Vi har ett mål i, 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 samma, i, i, i alla matcher. Eh, och eh, vi är väl på, på rätt väg. Eh, även om vi tycker att vi inte är färdiga ännu, men ett, ett fall framåt, definitivt. Om vi tittar på, bortse från förändringar i spelartruppen med spelare ut och in. Karl Marius Saxum ny astränare- Va, fått väldigt mycket av de Jakobs lagkamrater som har varit i, i Tutta så har vi pratat väldigt mycket om att och Jakob själv, då, att det har varit väldigt mycket nytt för väldigt många. Att det har varit liksom mer fokus på vissa taktiska detaljer. Alltså, och då pratar vi inte detaljer, utan detaljer. Alltså att man går rakt in i liksom spelare för spelare, eller lagdel för lagdel. Hur mycket avlastar, avlastar han din roll och vad fokuserar du på nu i den fördelningen? Nej Carl eh, är en jätteviktig pusselbit. och, och eh, eh, Jacob står ju här eh, bakom mig. Vi hade ju en, en oerhört seriös process. Vi valde ju, som många andra, att inte göra utlösa tjänsten. Vi fick väl plus 80 sökande, tror jag. Och hade en, en gallring på pappret, ett antal till intervjuer, sen intervjuomgång nummer två och då hade vi redan gjort analysen och vi visste vad vi ville ha för, för kvaliteter. Just de här delarna som jag sa, vi ville ha någon som är väldigt duktig på, på, på ana, analys och anfallsspel och det har vi verkligen fått i i Karl. Så det, det är ett väldigt strategiskt arbete som, som definitivt betalar sig. Jag måste fråga dig, Jakob. Hur pass detaljerad och nördig är denna nya omtalade -tränare? Ja, men tränare alltså, Han är väldigt eh, tydlig. och alltså, Som tränare får man vara lite som en säljare. Att Man liksom säljer in en idé. Och, och är man väldigt övertygad i det man säger, spelar ingen roll om det är rätt eller fel, så då tror man på det. Och där är han extremt eh, bra, för han har ju rätt också. Nu menar inte att han har fel. <laughs> <laughs> sitter han här hemma. Eh, nej, utan eh, han är väldigt kunnig och säljer in det på ett otroligt bra sätt. Och Då blir det ju att man tror på det. Och, ja, och uh, tro, Tror folk på sin idé så uh, blir det oftast bra. Liksom. När ni uh, sökte den här tjänsten, var det med en grundtanke att ni ville utveckla era offensiva spel? Var det anledningen till att man sökte? Just den här profilen eller hur kom det sig att ni landade Ja, ja det, definitivt. Vi hade alltså vi hade den profileringen klar redan i eh, annonsen. Eh, och vi, vi kände ju att eh, vi, vi hade väldigt bra koll på eh, just vilka egenskaper den här eh, tränaren skulle ha. Och eh, för att då svara på den frågan du ställde tidigare som jag glömde att svara på så är det ju självklart en eh, en, en avlastning för, för mig som huvudtränare att, uh, att ha Karl uh, i gänget med hans kunskaper och, och hans kvaliteter. Det leder mig också till att jag, jag kom på att jag hörde en, en podd förra sommaren med Gerzik och Axén, där de gick ut på att ja, som huvudtränare hade jag inte släppt ett skit. Jag hade inte, jag hade inte låtit någon annan scouta eller analysera, men jag jobbar helt tvärtom. Tvärt du gör om. så lite som möjligt? Nej, inte så lite som <laughs> möjligt. Men jag gillar ju... Jag tycker både Carl och Kristoffer får inte glömma det här sammanhanget, de är oerhört skickliga. Så att jag, jag tycker ju jag gör ett tjänstefel om jag inte gör dem utrymme, deras skicklighet och deras kvaliteter. Jag tolkar det som att ni, vill, ni har plockat in honom för att ni vill utveckla ert offensiva spel. Hur mycket då undrar jag? För att det finns ju någonting i liksom en klubbidentitet och en lagidentitet där båda ni två har blivit lite utav symboler för Mjällby. Det är hårt jobbande, det är ramstarkt defensivt och bollen ska gärna nickas in via stolpen och man ska in i målet själv. Och alltså, hur, hur långt vill ni gå i utvecklingen av det offensiva spelet? Är det tiki fotboll fotboll 2026 eller vart ska vi? Jag kan väl, jag kan väl börja där att det finns väl ganska... Många lag genom åren som har spelat en, en väldigt eh, fin fotboll utan en slutprodukt. Och, alltså, bollen ska ju in i mål. Vår utmaning... Vi har precis kommit från det här eh, upptaktsintervjuerna. Alla vill bli en bättre version av, eh, av eh, sig själva detta året. Eh. Men det är, ju det, det är ju svårt för att du måste ju samtidigt behålla... Vi vill ju behålla det. Vi vill vara duktiga på fasta. Vi vill vara ramstarka i vårt låga försvar. Vi vill släppa in minst mål i allsvenskan. Sen samtidigt så ska vi ju skruva på, på det offensiva. Det är ju det som är det svåra i detta. Jakob, hur ser du på konkurrensen i anfallet? För där har vi ju sett under kuppen att det, har, att det finns alternativ. sannoliken. Hur är det att ha den tuffa konkurrensen? Ja, det är... Det är väl så det ska vara. Jag tror vi behöver använda alla vi har i anfallet om vi ska kunna hålla en bra nivå i år. Liksom. så nej Det är inga konstigheter. Vi har, vi har en väldigt stark trupp. Jämn och bra. Liksom. Så, det är bara för Anders så välja och sen är det bara ut och köra det, liksom. Så det. Är, det är bara kul. Vilka av eh, de yngre spelarna ser ni kunna få ett eh, genombrott i år? Vi har sedan, redan sett några presentera sig lite. med Jakob, vilka sticker ut på träning? Ja, imam är väl eh, sticker ut. Eh, har har extrema kvaliteter eh, som eh, kan ta honom väldigt långt. Eh, så Han är väl en av dem som eh, jag tycker som kan verkligen slå igenom. Och jag har ett eko i fotbolls <laughs> Jag tänker på en annan spelare, om vi tittar på egna produkter nu. Love, Love Björnsson pratar vi om, utlånat till AFC. Sen börjar ju det viskas nerifrån om att Liam Svensson är nästa man på tur och som ska få sitt stora genombrott, om, antingen om det är till hösten eller till nästa år. Men hur, hur ser ni på honom och vad är det för typ av spelare? Eh, Liam är ju en vänsterfotad eh, mittback. som, som gjorde en eh, jätte, <laughs> jättebra eh, säsong i, i akademin både i eh, 17 och i, så småningom lite i 19-laget. lyfte upp, upp honom redan eh, förra sommaren, så han har ju tränat eh, kontinuerligt. Eh, med oss sedan sommaren 2023. Och det är ju en, en, en ung spelare som tar steg. Han är fysiskt väldigt långt eh, framme. Jag tycker han utvecklas hela tiden i, i, i vår miljö. Mm. Vad känner ni annars är en rimlig målsättning den här säsongen? Bättre än förra året. Ja, <laughs> <laughs> ja men det är, ja, men det är alltså <laughs> så jävla tråkigt. <laughs> men alltså det... Det, det, är ju, det, är ju det. det är ju klubbens officiella, liksom. det har vi ju, det har vi ju sagt, eh, det har vi sagt. Men samtidigt så vill vi skruva på de nyckeltalen som vi har varit inne på Här i vårt, i vårt offensiva spel med, med XG, inträde straffområde, högre procent possession på, på motståndarens straffområde. Så, eh, för, förhoppningsvis så, ja, vad, har vi, vad har vi varit nu, 9, 9, 9, 10 nåt sånt där så att en åttonde plats. Ja. Nya, det är nya Örebro det här. Ja, ja. Det är jag nya, sagt nyan, är nyan, nyan, att vi ska vara nya Örebro. Alltså, allsvenskan i år tycker jag är väldigt så här, oviss på förhand. Eh, liksom att Vi kan lika väl åka ur som vi kan komma ja, femma. har vi gjort 2020. Så. Europaplats. Nej, men liksom, ja. ja, då ska vi ha mycket stolpe, stolpe in så att säga. Eh, men alltså, allt kan ju hända. Eh, så. Det ska bli intressant och vi är redo för att kriga. Eh, och, riktigt. Åtta och sex av sex mot Malmö. Och jävligt jobbiga möten. Ah, ja, det som vi. alltid. Det, det är vi. Alltid. Ja, med sex av sex mot Malmö ser vi fram emot mm. ja. i alla fall. Det blir ju alltid. Härligt gubbar. Eh, tack för att ni tittar förbi. Ni ska vidare här till nästa. Eh, vi ska få in eh, Kalle Karlsson bland annat från eh, Västerås. Trevligt. Eh, tack så mycket. Ha det fint. Hej på er. Tack, tack. Lycka till. Kör hårt. Hans är ordentliga ja, pojkar. Ja, ja. ska vi få in Kalle Karlsson och Simon Johansson här också. Det blir trevligt. Snacka ja. lite nykomlingar och fin Finrummet. Ja, ja, ja. Aj, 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 aj. Vi välkomnar dem gubbar. Slå er ner och välkomna till Toto-svenskans maraton-livesändning. Hur mår ni? Bra. Vad tycker ni om sådana här dagar? Bra, ni ser lite trötta ut tycker jag, men det är för, <laughs> förståeligt nu när ni kör maratonsändningar. Ja, kan också ha att göra med derby som spelades igår. Han, han har derby, jag har Arlanda. Det är liksom Vad tycker ni om sådana här dagar? Är de roliga eller är de jobbiga? Eller vad, vad, vad känner man? De är roligare här än i superettan i alla fall. Ah, okay. Där, här är <laughs> lite, lite mer folk. Här händer det lite grejer i alla fall. Så att, äh, Jag tycker det är kul. Kalle. Ja, nej, men jag håller med. I superrätten i fjol där, så det känns som att det var mest de pliktskyldiga som var där och visade intresse för det. Och här är det lite mer, eh, ja, men lite mer intervjuer och lite mer att göra. Så att det är bättre det. Eh, hur känner ni? Det är inte jättelångt kvar. Vart känner ni att ni står? Är ni redo för allsvensk start här om ja, vad är det, 12 dagar? Ja, det, är, alltså, det är svårt att bedöma var man står när man kliver in i en ny serie. Eh, vi tycker att vi har gjort en helt okej okay försäsong. Några bra prestationer, några som eh, känner att vi kan göra lite bättre. Sen har vi också haft lite skador här och det har ju stört lite. Eh, så. Men eh, det är inga allvarliga skador, så att de är tillbaka här eh, snart. Så. Men, men det är klart att det påverkar lite grann de senaste två, tre veckorna i alla fall. Hur eh, känner man som spelare? För att ni kommer ju upp med ett ganska liksom speciellt sätt att spela. Ni, ni har ju kunnat chocka ganska många lag på det. Kanske framförallt lag som har varit i Allsvenskan och inte mött det. Alltså vi minns ju AIK-matchen i fjol. Vi minns Bayern i kuppen i år där man märker att såhär, de blir nästan lite tagna på sängen. Känner man att det är den stora styrkan i laget? Sättet ni spelar på? Ja, men det tycker jag. Jag tycker vi har en tydlig idé och strategi när vi går ut på planen. Jag tycker också att man kanske tror att det bara är att slå bollen bakom, eller liksom så, men vi har mött så många olika typer nu som har försökt utmana oss i, i massa olika sätt att spela. Så det är klart att vi, vi kommer ju bli straffade under säsongen för det, men jag tycker att vi har en, en bra och tydlig idé som också kommer ta oss framåt. Då. I, hellre det än, än att gå upp och bara stå lågt och liksom hoppas på någon form av tur. Och, och så där. Så att det ser lovande ut, tycker jag. Kalle, jag måste, jag måste fråga dig om det här transferfönstret. Var är den röda tråden? För jag jobbar ändå med att leta grejer och hitta spelare. Jag vet inte fan var jag skulle börja med Västerås. För det kan komma en spelare från månen och så kommer det någon från FC Antarktis. Och sen vet inte fan hur, hur jobbar ni och vad, vad är det ni letar efter när ni scoutar? Men det är ju så här att vi, vi har ju inte den största plånboken. Så vi har ju hela tiden under de senaste två och ett halvt år, vi måste vara öppna för allt. För att vi, vi kan inte... Eh, liksom bara peka och plocka det vi vill ha, utan vi får öppna för alla marknader och alla typer av uh, olika fotbollsligor och så vidare. Uh, och sen uh, så har vi försökt hitta spelare som passar för vårt sp spelsätt och det tycker vi att vi har gjort. Uh, sen är det klart att det var lite mer omsättning den här vintern än, än vad som brukligt så. Uh, men vi behövde också växla ut eh, spelare för att få bättre bredden i den här truppen. Och det tycker vi att vi har gjort. Hur känns det att vara spelare i det när man, märker, eller när man känner att så, ja, nu du ökt upp en gubbe därifrån och här kommer han därifrån. Att det måste väl ändå vara lite småspännande, tänker jag. Spännande och, och speciellt. Alltså, att, att få in nya i truppen, som det har varit nu, eh, så här, en, eh, en i veckan känns det som. Eh, så att man, eller jag trodde att det skulle vara svårare än vad det har varit. De som har kommit in har kommit in sjukt bra i gruppen och även på planer och förstått spelsättet som vi har gnuggat på i två år, har de förstått nu väldigt snabbt. Och det kanske är för att det finns en grundstabilitet i det och det är lättare nu, men, men jag är imponerad av de som har kommit. Mm. Var, tillbaka till spelsättet. Hur känner du, Kalle, För att man har ju sett lag som antingen kanske kört fast lite grann och så ska man testa något nytt. Jag kanske tänker på Rickard Nolings Atalanta experiment med AIK eller nykomlingar som kommer upp och har ja, men spelat en väldigt offensiv fotboll, exempelvis från superettan och det har burit frukt där. Men så når man nästa nivå och så blir det lite identitetssökande att fan, den offensiva fotbollen, vi blir lite för straffade för den i, i allsvenskan, men vi vill ändå vara true to ourselves och spela våran typ av fotboll. Hur trygg hur känner du dig i att fortsätta på det ni gör och att det också ska innebära att ni klarar kontraktet och inte bara blir resultatsyniska. Hur jobbar man med det? Nej, men alltså, vi, vi försöker jobba långsiktigt, bli bättre för varje vecka. Och det är också så här, När man tränar på någonting så blir man ju bra på det man tränar på över tid. Och jag tror inte att vi skulle vara bättre på kort sikt om vi skulle styra om och sen plötsligt skulle spela och och Parkera bussen och sätta, liksom. bussen och sätta längre bollar, liksom det, det, det är inte med det laget vi har byggt i alla fall. Sen, sen är det självklart att för oss så kommer det handla om att vinna matcher. Så om vi känner att vi behöver skruva på saker så kommer vi inte att vara främmande att göra det. Utan vi kommer att göra allt vi kan för att klara oss kvar. Jag tänker på att, att använda då det material man har, men också våga stå emot. Patrik Åslund har ju varit väldigt omskriven nu under vintern. och Hans framtid, eller var det, icke vara, i Västerås. och Det var bud från Blåvitt, skrevs och så vidare. Så nu blev det klart, klart med, med Djurgården. Utifrån en, ett managerperspektiv, hur liksom, i de diskussionerna och i de förhandlingarna med andra klubbar. Vad kan Västerås trycka på som, som gör så att... Liksom, att det inte är bara att klampa in och, och ta vad man vill. Om jag tänker bortsett från det ekonomiska som du nämnde. Det finns inte så stor plånbok, men å andra sidan så, så ska man ha betalt för det man har. Ja, men alltså, det är väl som alltid. i alla förhandlingar så finns det liksom två parter. Och, och I vårt fall så var det viktigt att inte släppa några spelare nu här i vår. För att vi, vi har ju redan växlat ut vårt centrala mittfält och vi kan inte bygga om sandslottet för många gånger så på kort tid. Nu får vi ju tid att se över eh, lite mer långsiktigt hur vi ska ersätta Patrik till sommaren. Och det, det var en bättre lösning än att vi förstod att det kommer bli affär i alla fall i sommar. Och då hade det blivit en betydligt kortare tid för oss att, att hitta ersättare. Mm. Hur viktigt var, nu behöver vi inte gå ut och berätta summan, men vad man har förstått i media en ganska stor summa. Hur pass viktig är den här övergången för, för Västerås? Ekonomiskt. Nej, det är svårt att säga. Alltså, det, det, det beror helt på hur man använder pengarna. Det har ju kommit in en massa pengar i Västerås tidigare, som ni alla vet, och, och den gången använde man inte dem på rätt sätt. Så att, det viktigaste är att man använder pengarna på, på ett smart sätt. Och, jag menar, det som är allra viktigast för oss, det är, som för alla andra klubbar, det är att Allsvenskan. Det är värt mer, mer pengar än något annat. Hur taggar det man på att det bara ska blåsa igång? Hur taggad som helst. Speciellt att vi ska spela här inne på Friends nu, första matchen, och, och få mäta oss med ett riktigt bra lag. Så att det, Man går bara och väntar på det. Man får hålla sig lite lugn nu, men det ska bli grymt kul. Härligt. Eh, hörni, lycka till. Körs och tack, Kör så det ryker. Kör Tack Tack Vi ska tack. Välkomna in. Oh, AIK tror jag står på tur här med Henning Berg och Sotirios Papagianopoulos. Jag går av. Tack ska ni ha. Du kliver av. Vem ska in då? Då ska Freddy Arnesson in. Graf, Välkommen, det. Freddy. Kom och sätt dig här nu. Var inte för jiddrig nu. Nej, va? Nej, nej, nej. När det är AIK som kommer här. Henning Berg och Sotirios Papadjanopoulos. Välkomna. Tack, John. Tack, tack. Tjena, tjena. tjena. Du mår ni? Bra. bra. Det är bra. Så bra man kan må, så här dagen efter. Hur mår ni? Mycket, mycket sämre. Mycket, mycket sämre. Hur tungt var det att kliva upp och den här bokningen? Dagen efter derbyt. Ja, det är viktigt att få snacka ut om känslor. det tycker jag. Ja, det tycker så det vi vi? igår? Ja, tungt. Jag hade hellre kommit hit som eh, finalist. Men, eh, ja. hur, hur skakar man av sig? Alltså, hur lång tid tar det att skaka av sig en, en sån här förlust? Mm, alltså, vi får väl göra det ganska, ganska snabbt. Några dagar och sen eh, börjar Allsvenskan snart, så vi får se till att vara redo. Men äh, Finns det något positivt att ta med sig från, äh, från matchen igår? Liksom? Jag matchen igår men tycker ändå ja, ett, äh, går, men, äh, tycker jag att ni har tagit steg liksom, från det såg förra året. Så jag Känner man att man nu kan ta med sig något positivt från gårdagen? Ja, det är klart. Man kan det. Djurgården är ett äh, bättre lag i år än det, det var i fjol. De blev nummer fyra i fjol. Nu har de sålt en spelare för 80 miljoner till Tottenham, som fortsatt spelar på lagens. Så har vi en ny spelare och två nya central och en, en ny mittback. Så, så de är ett bättre lag. Samtidigt så följer vi att vi har haft ett bra cupspel. Uh, vi var sjukt nära och, och gå vidare. Uh, det är inte möjligt att bli, komma närmare utan att inte gå vidare. Så, ja. så vi är bra för de kampen vi har spelat nu. Jag uh, tycker laget, spelarna, truppen jobbar mycket, mycket bra och har bra fokus och, och, och tränar hårt. Har god disciplin och, och jobbar med att bli bättre och bättre och det, det blir det. Så, så får vi se. När allsvenskan startar så, så vet vi att det blir tuffa matcher där också. Men det är klart vi har ju större bättre än det där vi i fjol som var nummer 11. Vad känner du Henning? För det är ju många aik som har liksom under försäsongen. Man har lite förra året i ryggen som var först väldigt ner och sen stabiliserades det och nu har vi fått en försäsong och vi har behållit ganska stora delar utav stommen ifrån i fjol. Vilka delar har du jobbat mest med laget med under försäsongen eh, inför, inför i år? Ja, vi har byggt vidare på det vi startade med i fjol somras. Det var samhandling defensivt och också lite riktlinjer och principer i vårt anfallsspel. Och så bygger man vidare och så måste man säkerställa att det vi startade på att det fortsatt är fortsatt bra och att det kan vi bli ännu bättre på. Men, och så, blir lite bättre i någon andra faser av spelet och kanske mest anfallsspelet. Hur vi skapar chanser, hur våra relationer är, hur vår precision och timing och samhandling är. Det bestämmer hur många mål vi skorar, hur många mål vi kommer, till, hur många kamper vi kommer till att vinna. Um, men vi, att vi måste vara i närheten av vårt bästa i varje kamp, det, det är inget ingen tvekan om. Det, allsvenskan är så pass tätt och jämn Ganska stora skillnader i fjol från vårsäsong till höstsäsong eh, på många, många, många lag. At, eh, AIK var ett av lagen, IFK var ett annat lag. Så var det andra lag som BP och som, som Degerfors som, som genom en säsong varierade mycket, mycket stort. Så Det blir spännande att se hur säsongen utvecklar sig. Eh, om det är samma sätt i år eller om det är flera mer stabila lag över en hel period. Vad känner du Sotte som spelare i de stora skillnaderna? För det var ett turbulent fjolår. Det här mm. året har vi varit iväg på två stycken träningsläger. Det har pratats väldigt mycket om liksom träningskulturen, att vi ska bygga upp den. Vad känner du i stora skillnaderna? Du som har varit med länge i AIK? Att det har blivit mycket bättre. Klubben har försökt göra allt de kan för att fixa så bra träningsmöjligheter som möjligt. Med de här träningslägena vi har åkt på, har varit riktigt bra. Vi har kunnat träna hårt. Och sen har det sett bra ut nu i och Jag tycker att vi ska försöka ta med oss det in i allsvenskan. framförallt Framförallt det som hände där från sommaren, att det blev stabilt och nu jobba ännu mer med de här bitarna i, i det offensiva. Hur viktigt är det, eh, med facit i hand, att åka på två sådana läger? Alltså jag tänker på inte bara träningsplanen, utan även utanför. Elfsborg pratade ju mycket om det i fjol. Det var väl det enda laget, i och med att de inte spelade kuppen. så åkte de på två träningsläger, och de nämnde ju det ju längre säsongen gick. Att alltså, sammanhållningen i truppen byggdes redan på de två träningslägren. Hur viktigt har det varit för er med tanke på att det var mycket nytt och det var en stökig höst och liksom allt som var 2023? Ja, framför, vi tror jag började med det här i, i sommar där vi försökte göra massa saker utanför fotbollen för att försöka glömma eh, glömma lite grann vad som för sig gick i allsvenskan och försöka bonda ihop utanför och det har vi fortsatt nu med. På så spenderar du ännu mer tid med varandra. Man hittar på saker och, och gör olika saker för att just ja, stärka den här uh, lagsammanhållningen. Och när vi pratar om laget. Jag tyckte ig igår var det liksom många av era unga spelare. var ju väldigt bärande i liksom jakten. Dels på kvitteringen, men så också i förlängningen. Liksom. Hur, hur ser ni på de unga spelarna i AIK? Viktor Andersson och mm. Ayari? Någorlunda etablerade ändå. Liksom. Nej, men, det bra. AIK har alltid många unga spe spelare med, med stort talang så är det bara att finna rätt tid och när de kan komma upp och när de är goda nog till att spela. Vi har en trupp med, med flera unga spelare och när, ju mer vi får tränat, ju, ju bättre de tränar, ju uh, bättre de utvecklar sig på träning, ju större chans är för att få fler och fler minuter till att spela. Så mm. en av till att Viktor kom in var att han var jättebra på träningen förra veckan och visste klass i, i våra träningar och då, då har man också tro på att det kan bli bra när han får chansen också i, i seriekamper. Uh, de andra unga, som Erik och, som, som, och kanske Omar och Taha först och främst, som, som har slog igenom egentligen i fjol eller spelade mycket i fjol och har varit med en stund nu, men jobbar fortsatt med att utveckla spel, blir bättre och bättre. Och ju bättre man blir, ju större chanser är för flera minuter att spela. Men uh, konkurrensen i AIK är tuff och det, det måste det alltid vara. Och, och det är, prestationer på banan som, som bestämmer vem som spelar. Jag tänker inte fråga dig Sotter, för jag tror inte du har jättebra koll på Lilleström, så jag vänder mig till, till Henning. Eskil Ede blev klar här för bara någon dag sen. Uh, han har spelat uh, lite överallt i Lilleström, mm. så som jag förstod det. Uh, jag gissar att du har bra koll på honom. Vad är det för spelare vi får in? Och vart ser du honom uh, kliva in i laget? Han är en ytterback, så att han kan spela både höger och vänster. Han är högerfotad, men kan spela bägge sidor. Uh, vi, Erik Otieno blev såld i januari till, till Polen for, uh, och då har vi inte några ersättare ändå. Så, så vi har jobbat länge med att se vad vi kan finna. Uh, vi har sett på många, många spelare och så måste vi finna spelare som är uh, på ett sånt nivå att det kan förstärka troppen och laget. Uh, för det är inte vi så hämtar spelare som som, som inte gör det. Uh, och Eskil förstärker droppen definitivt och så blir det en bra konkurrens med de spelare vi redan har här nu och vi har mycket bättre däckning uh, på backplats än det vi hade innan Eskil kom. Känner du att truppen i och med den värmningen är satt och klar eller har du och Thomas fortsatt en dialog om man ska addera något ytterligare eller om spelare ska lånas ut eller ska AIK förvänta sig att det händer något annat? Ja, alltså det får man se. Så länge vinden är så, så kan, kan det alltid ske. Vår Truppen börjar sätta sig, det är ingen som helst tvekan. Så om det sker en eller två förändringar in och ut innan vinden stänger, det, det får vi se på. Det kan hända att det är någon som vi att gå ut också för att få god kampträning som, som kanske är lite längre utanför den, ska jag säga, 18 19, 20 manstroppen, Men det, det får vi se på. Det viktigaste för oss nu är att vi, vi har en tropp som är lite närmare där AIK vill vara. En sån som kan konkurrera, där vi har bra med konkurrens på platsen på laget. Och när vi förlorar några spelare, som nu sist var Milosevic och Martin längst ute. Vi hade fortsatt en, en mycket bra mittbackar. Vi hade fortsatt mycket bra centrala mitt, mittfältare. Det är så vi måste ha det i AIK. Vi ska tåla en skada eller två. Vi ska tåla några och likväl ha ett lag som kan konkurrera selv mot ett, ett mycket, mycket bra Djurgårdslag. Härligt! Eh, Sotte, Henning, tack för att ni tittade förbi. De står och vinkar på mig, ni ska vidare till nästa nu. Det är tajt schema för er. Eh, Slicka såren, så ses vi tack. om tolv dagar. Tack! tack. Härligt, tack. kör hårt! Eh, BK Häcken! Fick du, fick du de svaren du ville? Ja, men det tycker jag ändå. Mycket bra svar. Eh, kändes också som att det liksom, bröstade det. Mm. Är du med? Kändes, mm. kändes tungt, men ändå liksom... Hey, det, var inte ja, så men det är lite då. som vi är inne på också ändå, så att, Du vet, det är en jävla sur förlust, men jag tror bara för... Arcos, det är liksom vad man, vad man hade förra året vart man var, att man ändå kan gå ut och göra en insats. för att Det är inte ett dåligt Djurgården som står där ute i går. Förra året i, i ryggen, det hade varit lätt i nollet under läge i sjutton, då kanske vika ner sig. Man har inte mm. i sig det där sista lilla, att gå för en ännu och allt det. Så att med det i åtanke, och med vart och hur långt efter vi ändå avslutade förra säsongen. Mm. På så sätt så känns det ändå bra. Välkomna in, grabbar. Tjena, tjena. Välkomna in. Eh, ta, plats, ta plats. Tjena. Freddy. Hej. Paco. Tjena, tjena Paco. Kristoffer här. Tjena, Paco. Ja, mycket Spring. Ja, så är det. Så är ja. det. Mycket, tjena, spring, mycket, spring, mycket olika intervjuer idag. Slå, er ner, slå er ner. Ni bara stormar rätt in i livesändningen. Här. Hur <laughs> mår ni? ni? Är det bra? Det är gött. Det är gött. Det är gött. Det är gött, det, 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 ni, ni kör norska rakt igenom nu eller? Ja, är gött norska? Ja, det lät som ett norskt gött. Ja, det är norskt gött. Ah, Okej, okay. bra, bra, bra. Eh, vad, vad, gillar ni de här dagarna? Eller känner man att fan det här städar vi bara av och så åker vi hem igen? Nej, det är väl någon slags blandning av att städa av men försöka njuta lite av det. Hålla modet uppe? Exakt. Eh, hur, hur skulle du säga att ni mår som lag ifall man tar pulsen på er här och nu? Ja, vi måste vara ärliga på att vi fick tuffa svar i starten av vår uppkörningen. Så, så vi, vi måste jobba. Och vi har jobbat, mm. jobbat mm. gott de senaste veckorna och sett lite bättre ut i de sista matcherna. Men vi måste jobba på för att bli bli det Häcken vi ska bli när serien startar. Vad har varit eh, prio för din del som kommer in som, som ny tränare till ett Häcken som ändå har eh, mått väldigt bra de senaste eh, två åren i alla fall med, med guld och, och Europaspel och stora spelarförsäljningar och allt vad det är. Vad, vad var liksom det första du tänkte att det här ska jag jobba med direkt? Ja, i alla fall det som är viktigast nu vill jag säga, det är att vi, att vi blir en god och själva och blir det hacken som vi har varit. Så kan vi börja tänka på vidareutveckling efter det. Men, men att bli ett offensivt, angreppsvilligt lag som, som spelar mycket på motståndarens andel och skapar mycket, det är oss. och det önskar vi vara. Vi är på väg dit och det har sett lite bättre ut de senaste veckorna. Men vi måste jobba på för att, för att bli ordentligt goda på det, men det, det ska vi också bli. Simon, för, för din del, hur har vintern varit? För det känns, Med ny tränare och det har försvunnit andra ur staben. Och det har också varit en relativt stor spelar Hur har du upplevt det som, som spelar i laget? Det, det har ju varit ganska stora förändringar. Men det är ju också möjligheter till, till nya konstellationer och nya dynamiker. Så det är väl någonstans där som vi, som vi börjar. och Den processen tar ju tid. Det sker ju inte över en natt. Eh, och som Paco säger, det jobbar vi ju med varje dag. Att, att vi vill bli det, det Häcken som, som, som vi har som, som vision och som vi vet att vi, att vi också kan. Hur, hur mycket, för det upplevde jag med, med Djurgården det året som vi gick till Conference League liksom, och sen så förra säsongen då och Djurgården inte alls så bra. Att man jagar mycket den här känslan som man hade. Man fokuserar kanske inte så mycket på att skapa en ny känsla. Hur har ni liksom, alltså, tagit tag i det här nu när Per Mathias har lämnat? Ni har guldet för någon säsong sen. Så att man inte ska jaga den känslan, utan ska skapa en ny känsla i den här nya truppen. Jag är enig med det och Jag tror att det är en fälla man kan hamna i. Att försöka jaga exakt samma. och Det blir inte exakt samma. för att Det är nya människor och det är nya tider, så det blir inte exakt samma. Sen så tycker jag att man kan försöka identifiera liksom stöttepelare i det. Vad det var som gjorde det och som ledde oss till den känslan. Och försöka implementera... <laughs> implementera, det är det nya bygget. Mm. Så, så liksom någon slags kombination där man hittar balansen. Och nu när vi pratar om det nya bygget av BK känner ni att ni är på en bra plats där ni har, du har fått in de spelarna du vill i truppen eller känner du att det är någon vecka kvar på fönstret, vill du ha in några nya spelare i laget också? eller känner du att du har en bra en och... Ja, vi har en, <stimmtt> en. väldigt bra trupp och det viktigaste är att hålla dem som är där skadefri och i jämna träning och jämna matchning. Simon själv har ju nyss kommit tillbaka, spelat 105 minuter fotboll nu. Så, och stadig fler är i den äh, riktningen, så det är det klart viktigt för oss. Vi har en väldigt god trupp, men vi måste få dem på plan och få dem att spela samman. Och så är jag med Simon, den nya truppen måste byggas på den solida grunden som det gamla hade. Och så. Kan det kan komma ting upp och där, men grunden måste vara stöd för man kan bygga vidare. Hur frustrerande är det som tränare att ha, alltså som kommer som ny, men så har vi också... Alltså, fotboll i fotboll, saker händer, men när Simon har haft lite skador känner jag lika så har sedan Nossa kommer, men han kommer och inte heller 100 redo att kastas in direkt. Att man får, är det frustrerande att ha liksom, någon gubbe här, någon gubbe där, när man samtidigt också håller på att bygga nytt och gärna vill ha alla på plats? Ja, men jag visste helt från starten att det kom till att bli så. så. Simon har väl kanske kommit tillbaka snabbare än vi trodde. Hammar, det visste vi. Så, så det, jag är rätt lugn på det. När alla är på plats så kommer vi att vara rätt så bra. Men jag visste att det kommer att ta, ta sin tid för vi är det. Då måste man bygga med det man har och se de andra. Och det betyder att vi kan ha en väldigt rik grund att stå på när, när alla klara för spel. Eh, med tanke på de, eh, eller missräkningen som det ändå var med Svenska Kuppens gruppspel och sådär. Eh, liksom, hur gör man för att inte hamna i för stora... Alltså att övertänka att alltså, man hamnar i någon form av orosmoln. Alltså, oh, alltså, hur gör man med det mentala inför eller, i en sån missräkning? Ja, när det först blev sånt, så tror jag att vi har gjort det helt rätt Vi har uh, spelat matcher varje lördag och tränat gott mellan. Och det tänkte vi, för det hade vi nästan ingenting av För, för Det så, så det tror jag vi har bra på. Så, och Det ska vi göra eh, fram till serien start. Vilka annars de, alltså, Hur vill du att tecken, vilka, vilka kännetecken ska, ska BK ha den här säsongen? Ah, vi ska spela mest möjligt på motståndarens planhalva, både med och utan boll. Det är ett mål vi har. Och så önskar vi att det primärt ska vara med boll. Att vi ska angripa att skåran och när vi inte så ska vi återerövra och prova skåra igen. Det är det bilden som vi jobbar mot och som vi önskar att folk ska se när de kommer på Bravida Arena och ser oss. Och så, så kan det ta lite olika former, men, men det är det överordnade bilden eh, vi har av hur vi önskar att spela fotboll. Ni har ju också gjort er väldigt kända de senaste åren för att släppa fram unga spelare som har gjort det bra. Vi minns ju allihopa Sonko som blev såld för dyra pengar. Vi har fått se lite grann av Dabo och Simon som ser dem på träningsplanen. Vilka är de nya ungtupparna som vi än så länge inte vet namnet på men som du ska berätta för oss nu att om ett år, om ett år så är den här gubben hur bra som helst. Vilka imponerar? Jag tar fram spåkulan direkt. Bra Nej, men vi, har, vi har ju några stycken som, som, som är lovande och som har steg att ta men som, som också har potential och förutsättningar att, att kunna ta de stegen. Men personligen så, så är jag väl mest spänd på, på Jeremy som kom, kom in nu som har varit i äcken tidigare, som jag, som jag tycker är en, en riktig råprodukt. Ja, som kan bli väldigt spännande att följa. Vad är det för spelare för oss som inte har sett en sekund? Nej, men det är ju en, en, en ytter med eh, liksom, osvenska kvaliteter om man får kalla det så. Där det är eh, väldigt explosivt, väldigt höga höjder i, i aktioner och, och liksom... Eh, ja, någon slags bryta-mönster-variant. Eh, Låter säga. lite grann som en viss Sonko. Det är, ja, men det, är inte, det är inte helt olikt. Ah, okay. Paco, jag har en fråga till dig här innan ni ska få börja glida vidare. Uh, är det liksom någon, något som har stuckit ut positivt? Någon spelare du inte liksom hade de förväntningarna på? Du har inte varit i klubben jättelänge, men liksom. nu har du ändå varit i klubben ett, några månader. Liksom. Är det någon som har stuckit ut positivt, som du kanske inte kände att det uh, kanske inte kommer nå en nivå som jag kräver, men som verkligen har stuckit ut? Jag har inte så lust att gå in på enkelspelare. Jag tycker vi har en rätt bra kapten. Mm. Uh, och, och många blir bättre när, när de spelar med honom. Mm. Uh, så, så, men vi har först och främst ett lag och det är ju okej med de unga, men vi måste att en av de viktigaste grundna till uh, har stått på. Är också de, de som har hunnit att bli både 20 och 25 och, och har lite erfarenhet. Så. Så vi måste bygga en balanserad både trupp och lag för att, för att vara konkurrenskraftiga. Det tror jag är rätt viktigt. Du Simon, hur är dialogen med brorsan? Hur trivs han där borta? Ja, den är från och till. Men tror jag tror han trivs rätt okej. Okay. Ah, okay. Det brukar ju annars vara en populär grej att åka över, liksom skriva på ett bra kontrakt och sen så kanske vända hem. Och så. Vi får väl se. En, kanske, sista Ring och fråga eller? En kanske sista fotbollsmatch tillsammans inte spelad. Så kan, det vara. <laughs> ja, så kan det vara. Spännande. Eh, gubbar, tack för att ni tittade förbi. Ni ska väl vidare till nästa gissar jag och jag ska tyvärr få sällskap utav eh, Djurgården. Kul att vara Freddy. Tack, tack. Mm, det blev eh, ta, ha det fint gubbar. Bra, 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 lycka, till, bra, bra. lycka till. lycka till. Eh, det var, hecken, det där, va? det. Det var så bra? Ja, men, det kändes så bra. Gott intryck. Gott intryck. Än så länge... Gick bra på språket där va? Ja, det var svårare mm. lite grann med AC där ett tag. Ja, ja. Men, men tycker tycker att jag ja. förstod det mesta. Pako har gjort det, gjort det bra. Han, han gör det greppbart när han pratar. Nej, det är det Vissa ord där det... som eh, dyker upp som man inte riktigt har stenkoll ja, på. Men då, får man bara, då får man ju bara ignorera. <laughs> Tjenare! Ja, här kommer Mange Eriksson in. <laughs> Ett knippe derbyvinnare. Hur, vi? Hur mår vi? Man får tjena. gratulera. Har man får gratulera. Tyvärr. Det, tar det tar emot, men <laughs> det är kul för er. Två raka dagar i Solna. Härligt. <laughs> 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 Roligt. Fred är lite mer sliten än jag, av förklarliga skäl. Ja, själ. så är det bara, faktiskt. <laughs> hur mår ni då? Våra, våra, röstar, röstar, ah, våra röster, är ah, inte så. Men <laughs> våra röster är lite bättre än din. Eh, grattis till både seger och finalplats. Tack. Det satt tack. Eh, ganska bra, i jag. Det är korrekt. Eh, ifall vi bara snabbt ska ta gårdagens match, med tanke på att den är på tapeten. Jag kan börja med dig Tolle. Vad, vad, vad kände ni eh, liksom inför den här matchen? Men alltid tufft att, att möta AIK på, på bortaplan såklart. Derbymatcher, öppna tillställningar. Så. Första, första tillfället på gräs i år också. Allt det, där, så att det kändes som en öppen historia på förhand, där vi liksom får vara beredda på det mesta och hantera det som, som kommer emot oss. Jag tycker vi hanterar matchen på ett, på ett väldigt bra sätt. Framförallt första halvlek, första timmen. Sen, sen när AIK börjar trycka på lite och chansa lite mer så klarar vi inte riktigt av att svara upp mot slut och blir lite tillbakapressade. Sen många trötta spelare och kramp första matchen på gräs. Och det, det, var, det var tufft. Och såklart mentalt är det otroligt tufft att släppa in ett mål med 20 sekunder kvar av, av matchen. Det, mm. Men sättet sluta tillbaka sen. att Det är raka ryggar som gäller sen ut i förlängningen och i eh, Så att, eh, Väldigt bra hanterat av, av gruppen rakt igen. Hur svårt är det där? För att man, man brukar alltid, jag står ju på ena sidan här och, och ni på den andra. Där vill ju liksom, jag vill ju mena på att sista halvtimmen, fan var bra AIK gör det. Men hur mycket är det också att man, i, när man leder en sån här match, att man medvetet faller tillbaka. Men man vill inte falla tillbaka för mycket. Och, alltså hur svårt, hur, hur funkar det där? Det är väl nästan alltid en kombination. va? det är inte så det brukar vara? Man, vi är lite sämre, AIK lite bättre. Som jag sa, och börjar chansa lite mer. Och om vi hade straffat dem då och gjort 2-0 så hade det varit game over. Men, nu gjorde vi inte det, och liksom kanske spelade ompassning kort för mycket och vände spel inte lika ofta andra vecka, men då får man andra halvlek. Mange, från ditt håll då? du brukar ju vara van att vara på plan i de här matcherna. Hur är det att följa den här typen av match från sidan? Nej, men Det är klart att det är enklare att vara på sidan än att möta Nordic borta än att kanske kliva in på ett fullsatt Friends och stort och så. Så att, det är klart att Det är en utmaning och en situation som man kanske inte är så van vid. Sen försöker jag supporta grabbarna och allt vad det innebär. Vi, vi reder ut det. Vi åker därifrån och har tagit en Europaplats 2024. så det är klart som fan att det känns bra. Liksom. Hur är det med, alltså, under en straffsparksläggning med nerverna när man inte riktigt är... Alltså, när man får stå där ute vid, vid bänken. Det är väl nästan, det är nästan skönare att vara... Alltså, för nerverna att vara inne i det? Ja, nej, men det är klart. Alltså, för nerverna skulle han man slå den själv. Så det är klart. Eh, sen är det klart att eh, när man ser vilka vi har på pappret så känns det eh, jävligt stabilt faktiskt. Eh, och sen har vi en, en målvakt som blir fyra meter lång när han slänger sig. Så att, eh, jag menar, går han åt rätt håll så, så har han en ganska stor chans att, att rädda straffar. Och jag har sagt det förut, det är en av Sveriges bästa målvakter. Det fick han visa igår och det, det är jag väldigt glad för, för han, han förtjänar hade ni gjort någonting annorlunda inför det här arbetet? För jag som stod på läktaren då, alltså man har ju varit här ute många gånger och kanske inte fått med ett resultat man har önskat sig när man har kommit ut. Men igår kändes det verkligen som att det här var en match som alla på planen verkligen ville spela. De njöt. Gulliksen, det var som att han var handiskap för de här typen av matcherna Han går bara runt och, men när han ska stå straffen, han går och garvar och han håller på liksom. Det var en sån häftig känsla i laget som man kände igår. Ja, men det var väl lite det som tog oss tillbaka in i också efter den där snöpliga kvitteringen. Att vi skulle bara därifrån med ett avancemang och en Europaplats. du där med Gulliksen, jag såg när han gick ut till uppvärmningen att det var ett stort smil över hela ansiktet. Det såg ut som ett litet barn på julafton. Att han, han skulle njuta av stunden. Vad har ni jobbat på annars under försäsongen? För att jag upplever att det har varit en försäsong nästan med två ansikten. Där ni inför fram, träningsmatcherna fram till kuppen har bekymmer offensivt, det görs inga mål och det börjar, liksom, supportrar börjar knorra lite grann om så här, vad fan händer med offensiven, vi får inte att stämma och ingen av de offensiva spelarna tar riktigt chansen och det blir snack om det här mittfältskonstellationen. Det är, ni har många mittfältare, vilka är det egentligen som ska spela? Och sen kliver ni ut i kuppen och så är det 10-0 efter tre matcher och det ser, det ser väldigt bra ut. Har, har, det varit liksom, har ni varit nedtränad under försäsongen? Eller vad, hur har upplägget varit? Ja, det är man ju. De här första matcherna, när det inte är, är tävling, då tränar vi ju tuffare. Då är det liksom ganska tuff träning. Även dagen före match, då tar vi liksom ingen hänsyn. Då är matchen ett fystillfälle, där det även kommer in taktiska moment, så att säga. Och så det är klart att vi lättar lite på träningarna sista dagarna inför matcherna, när det sen blir, blir tävlingsmatcher. Så det är en skillnad. Men sen är det ju även att... Spelarna blir bättre och bättre och mer samspelta och, och tänder till läxan när det sen ska tävlas. Det är ändå en viss skillnad att när det ska tävlas. Men infann det sig någon oro, jag vänder mig till er båda, men Mange du kan få börja. Infann det sig någon oro i, i truppen efter försäsongsmatcherna där man kände att fan, vi, vi nollade här nu i 3-4 raka? Eller var man så pass trygga i, i någon form av grundkvalitet och nivå? Eller hur kände ni? Nej, det skulle jag inte säga. Det brukar vara ett ganska sunt tecken när man gör en dålig försäsong. Att, att, sen när det väl börjar så, så studsar man åt rätt håll. Sen är det klart att, att jag tror vi hade Skövde i första, det blev 2-0. Det är klart, det kanske inte är något glimrande, men, men det är ändå 2-0 och, och vi tog steg efter det. och Sen så liksom, smyger sig lite självförtroende in på vissa spelare och sen så får man saker och ting att flyga lite mer än, än det kanske har gjort. Och, och man spelar om någonting som faktiskt betyder något. Och I det här fallet så gav det oss en Europaplats. Så det är klart att alla spelare höjer sig ett eller två snäpp upp. Eh, istället för att åka och spela liksom Västerås borta dagen innan vi ska åka på träningsläger. Det är klart att det är skillnad. Så att, eh, och det har man nog lärt sig. att, att eh, Man är nog ganska snabb med att döma. Eh, så, eller har varit, men, men lite is i magen. Så, så. Känner man ströt, samma liksom. från tränarhåll också? Att de här resultaten, eh, även om de inte betyder något på förstasångsmatcherna. Trots att de inte gick med er var ni ändå liksom fine med att vi vi är på rätt vägar. Ja, det är klart att man inte är nöjd när det var för stora, vi hade för stora svackor i matchen och att man vill göra flera mål. Det är klart att vi har liksom inte är nöjda med, med spelet, men även om man då förstår lite varför. Att, okay, det kan förklaras av att vi är lite tunga i benen och mycket byten i de här första matcherna och så. Uh, men man, man är inte nöjd när det inte klaffar. Man, man, man är väldigt sällan nöjd som fotbollstränare faktiskt. Du och Kim går in i ert femte ja. år nu, femte säsongen i Djurgården, sjätte säsongen till och med i Djurgården. Uh, alltså, del av han är lite sliten, låt honom vara. Han <laughs> ja, det var nära ändå. Nej men uh, om, om du liksom tänker på ert första år i Djurgården och vart ni är nu liksom, vad, vad har ni ändrat i ert ledarskap i, i Djurgården och hur man hanterar det? Och man måste också hantera ja, olika spelare på olika sätt Det är sätt, olika såklart. spelare i människor. olika grupper och det, det, man jobbar med människor och liksom, det kommer alltid hända saker och man kan inte påverka allting själv. Och dessutom motståndaren som står där varje vecka. Det vi kan påverka är våra träningsveckor, vad vi gör där, att vi gör saker. Där märkte man en tydlig uppsnäppning. Jag vet inte vad du säger Mange, men någonstans där när vi liksom hem, efter vi kom hem från lägret och vi spelade en träningsmatch mot Viking och du vi spelade ganska bra, mm. men förlorade den också. Men då spelade vi väldigt bra. Men sen efter det, då märkte man, okej okay, nu nästa vecka är det tävlingsmatch. men då kommer en uppsnäppning och det är liksom inte 11 spelare, utan då är det alla 20-22 spelare som är där och tränar. precis märker man att, med att men nu ska vi ut och tävla. Nu är det dags att höja nästa nivåer. Blir man någonstans lugn i det läget? Det är klart, det är inte kul att torska med 3-1 mot Viking, men när du vet att så här, potentialen är grabbarna. Du tar liksom med vissa grejer från den här matchen och vet att det supportrarna känner, känner inte det, för jag vet att det kommer jackas upp. Nej, men den matchen blev vi ändå ett kvitto på att men vi har mera höjd i oss än vad vi har visat i de här första träningsmatcherna. så att det, Då blir man lite lugnare. Eh, Mange, du var ju med oss i, i toto svenska för typ ett år sedan när Lukas Bergvall precis hade tagit sina första Djurgårdssteg. Då mm. skämtade vi lite att du får hämta och lämna på förskolan. och, och du vet, Det gör han fortfarande. Det gör han gissningsvis ja, fortfarande. Men, men, Senast igår. Men, ja, <laughs> men, men helt plötsligt, eller helt plötsligt, är det ju verkligen inte. utan det är ju På ett år så har det ju gått att man har sett att okay, det här är en talang. och Så har han matcher där man har sett glimtar. och så har man helt plötsligt en 20-minutersperiod i september där, okej okay, vad bra du är. Och antagonister och annat har ju som alltid som det funkar att man försöker snacka ner andras talanger upp sina egna. Igår tycker jag väl ändå är någonstans det sista bossen, det sista beviset för att okej, okay, nu är det bara för alla AIK. Och allt. alltså, det finns inget kvar att säga utan alla har fattat nu att okej, okay, det här är någonting annat. Hur har det varit för er att följa hans utveckling på nära håll i ett års tid? Han är cool, den där lilla sparven. Alltså. Man kan bli tokig på han ibland. Men han, jag han blev har, det igår ett ja, Jag förstår mm. det. Nej, men alltså, han, har ett, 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 han är lugn, han är cool, han, han glider med, han gör sin grej. och, och Sen blir det ofta jävligt bra. Liksom. Och han, är ju liksom, han älskar ju och, och Han vill inte bara stå en bredsida till, till en kompis fem meter bort. Han vill gärna göra något med bollen innan han gör det. Så att det är ju en fantastisk egenskap. Och, han har ju tagit steg som är enorma, sett till hur han kom förra året. Och det är klart att det finns ju en anledning till att det är en, en, en uppsjö av klubbar som vill ha, ha hans signatur. Så att vi får njuta här i tolv matcher till och sen får vi se han i, i Djurgården om tio år istället. Hur gör man som tränare med en sån här exceptionell talang? För att å ena sidan så vill man ju forma honom i ett sätt att spela. Och å andra sidan så kan jag tänka mig att man brottas lite med att vara fri. Vad ja, du vill. Spelarna måste ju få uttrycka sin kreativitet på sitt sätt. Men sen gäller det att göra det inom hyfsade ramar. Och när man har en sån här spelare, det är ju och de, många av de andra spelarna som har bidragit enormt mycket. Med. Det var ju frustration förra året en del perioder. När han springer och trampar på bollen och ska göra det extra hela tiden när det inte flyger. Och det är ju hans utvecklingsområde som han har utvecklat något enormt. Och han kommer behöva utveckla det ännu mer om han ska spela på högre nivå. Hitta enkla lösningar också, att inte alltid vänta med det där riktigt svåra, hur du verkligen ska göra avgörande grejer. Att hitta enkla lösningar också, det har jag ju utvecklat enormt under det här året som man har varit i Djurgården. Ja, nu får vi ha ögat från Olle här bakom. Mm. Ja, är det, dags så, är det dags att byta? Äh, fan vad fint, Mange. 1 äh, Grattis igen. Vi hoppas på Conference League, tänkte jag säga. Men äh, Europa <laughs> längre, <kanske. laughs> Någonting måste jag kunna skicka med i alla fall efter sådär dag. Ja. Europapasset är stämplat i ja, alla fall. Ja, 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 ja? ja jag vet det. Äh, tack för att ni kikade förbi. Äh, tack lycka, till. Tack. lycka till. Tack, tack, äh, tack. Så mycket. Ha det gott, ha det gott. Agge, ska du? Ska du köra en lilla, en lilla switchen? Kom och sättespång. Kom och sättespång. Vi ska vänta in GGG, A, i SSS här. Här har vi. Ja, ja, ja. Här, första välklädda som kommer in också. Trevligt, Trevligt. Slå tjena, in, tjena. slå ja, in. första som kommer uppklädda. Ja, det är bra. Ja, kul att se. Filmas här Ja, ja, ja. Hur mår ni? Bra. Det är bra. Det är jättebra. Är det, vi konstaterade det med när Kalle Karlsson och, och Simon Johansson var här. att det är Lite annan nivå på allsvenskan upptaktsträff än superettans. Ja, det är ett, ett par hack upp får man väl säga. Hur, hur upplever du då att komma på sådana Tycker du att det är kul? Eller tycker ja, att det, är, det är kul. Något nytt. Det alltid kul att testa andra saker. Vad gör man av eh, tabelltips och annat? Det, det, som Jonas Dahlqvist presenterade det fint, tyckte jag. att jag eh, brukar inte åka men likväl så, så är ni tippade där nere i år. Garvar man åt det, eller vad, vad, liksom, vad gör man åt det? Ja, ehm, det, det är faktiskt så att det betyder inte jättemycket för, jag tror inte för något av lagen faktiskt. Eh, så, utan, eh, oavsett om vi hade tippats i botten eller toppen så är det inte det som vi tänker på när vi går ut och spelar matchen eller när vi tränar ändå. Uh, sen kan man väl hoppas att någonstans att det gör att uh, något lag i alla fall underskattar oss lite. Uh, men jag tror att uh, det påverkar oss själva ganska lite faktiskt. Det brukar ju vara en supportermyt kanske. Ni får väl bekräfta eller dementera om det är så. Att, så här, mediatips eller uttalanden ifrån experter eller till och med konkurrenter. Att man liksom, klipper ut, ramar in, upp i omklädningsrummet och använder som tändvätska. Funkar det så eller är det... Oj, det har vi inte använt oss av i guys. Inte hittills, utan vi ser till oss själva. Det hade varit imponerande snabbt jobbat annars, som från tabell till två ja. timmar sedan. Redan här bort från materialen. Var guys den, är nu, den är uppe nu. Men vart, vart känner ni att ni står? Vad har ni jobbat på under försäsongen? Nej vi jobbat vidare på det egentligen där vi var förra, förra hösten där vi, vi tyckte vi blev bättre under hela förra säsongen och mot, framåt hösten när det skulle avgöras så var vi som allra bäst och gjorde ja, de tio sista matcherna så ja, gick vi som tåget och gjorde väldigt mycket mål och släppte inte in så många och vann väldigt många matcher. Sen får man ju in lite nya spelare och det roteras lite i truppen och det blir lite kallare väder och lite sånt. Så då behöver vi fånga upp truppen någonstans så man kanske backar något steg. Och Sen så gäller det att hämta upp alla och hämta ikapp alla och utveckla därifrån där vi är. och tycker vi går framåt och är på en bra plats nu, men nu längtar vi. Vilka av de nya spelarna har imponerat mest på, på det? Oj, det är flera. Äh, men... Ja, min Bodri, som han har ju tränat länge. Ja, han är väldigt uh, duktig och det finns, finns mycket fotboll i honom. Men vi har flera unga och nya spelare som har tagit för sig väldigt bra. Eh, han har ju dragit åt sig en del rubriker tack vare sin frispråkighet också. Att det, han visste inte vilka guys var första gången som guys hörde av sig. Och, och han har varit ganska skön i media. Och, och vad sa han till oss? Att det är topp tre, liksom, att man siktar högt. aik ja. ödmjuk och sånt. <laughs> <laughs> Men hur är han för de som inte har sett honom? Vad, vad, är det för, vad är det för spelare? Vad är det för karaktär vi har att se fram emot? Uh, han En väldigt rivig spelare. Uh, jobbar väldigt hårt för laget. Uh, och sen otroligt bra emot den. Jag minns när vi, när vi hade med dig i vårt ordinarie program så, så pratade vi lite om liksom, stegen Guy som klubb har tagit utöver det som bara sker på planen så att säga. Man fick göra sin omstart i, i ettan och så har ja, men klubben på något sätt utvecklat sig och kanske blivit lite mer professionell och sådana grejer. Jag tycker, eh, frågade jag som spelare, hur märker man av det? Eller märker du av det på något sätt? Att det, liksom, det känns som att guys har blivit, tagit kliv även utanför planen? Ja, det tycker jag. Och det är, har man ju märkt att det blir väldigt mycket mer uppstyrt. Eh, liksom hela vägen från kansliet och även till oss spelare. Eh, så någonstans sattes det väl en grund när vi åkte ur. Att då påbörjades något nytt. Och något nytt som var väldigt bra. Och eh, en tydlig väg hur vi ska ta oss framåt som förening. Förutom det självklara då, att klara nytt kontrakt som ju är en naturligt steg på den resan som någonstans började när man åkte hela vägen ner i ettan. Vad är nästa steg guys behöver ta som klubb för att etablera sig på riktigt i den högsta serien och vad man ska vara? Nej men um... Vi har faktiskt inte ens den målsättningen att hänga kvar på det. Vi tycker att det är för lågt mål för oss faktiskt, utan vi pratar internt istället om att, precis som vi gjorde förra året inför superettan, att försöka hitta sätt att vinna varje match och utveckla spelet och fortsätta utveckla hela tiden och ha det drivet och fortsätta den linjen vi har valt med, med hungriga spelare. Och det, gör vi det så kommer vi vara ett ännu starkare allsvenslag lag nästa säsong igen. Eh, och vi har väl, väldigt mycket potential i den här spelargruppen och tror något på gillarna. Så det är därför jag med lätthet kan säga att eh, vi har mer i oss än att bara prata förnyat kontrakt. Vi, vi är här för att både stanna och bli bättre. Hur pass trygg är man? För jag ställde en liknande fråga till, till Kalle. För att det, det, och, och den är nästan lika, om inte ännu mer applicerbar på er som har sprungit igenom två serier. Att har man vunnit två raka serier så har man ofta spelat en ganska offensiv fotboll. Man har varit ganska dominanta i matcherna. När man nu kliver upp till allsvenskan, hur pass liksom låsta är man identitetsmässigt till att spela en viss typ av fotboll kontra att faktiskt bara bli resultatsyniska som det är lätt hänt att man blir? Vi har ju sett exempel på, på klubbar som har gjort liknande resa och så när man väl är uppe så... Äh, du vet. Det, det stämmer inte riktigt och så parkerar man bussen istället. Ja, det är ju lätt att prata om det och säga olika saker som låter väldigt bra. Det ska ju bevisas också, det vi sitter och säger här. Men jag känner mig ganska trygg i att vi har tränat på flera olika delar. Alla saker som kan tänkas och blivit bättre som lag, både när det kommer till omställningar, högt försvarsspel, lågt försvarsspel, etablerat anfallsspel. Vi vet vad vi vill göra i alla delarna och det sitter någonstans ihop och så gäller det att acceptera olika matchbilder. Det blir olika när du möter, om du möter Mjällby ena omgången och så möter du Malmö FF kanske nästa. Så gäller det att, Du får bara plocka fram lite mer av det ena, men det ser ut på samma sätt för oss. Och vi är förberedda. Vår fotboll ska vara förberedd. För, först att förra året att spela superrätten och ta hem den serien. Vår fotboll ska vara förberedd för att det blir ett väldigt bra allsvenskt lag. Det tror jag den kommer att vara och vi kommer att bli bättre under året. Och det är min känsla kring det. Hur mycket tittar man redan nu på, på det som kommer i form av derbyna mot Blåvitt? Även om du fick en försmak på det i cupen i, i fjol. Mm. Det men, men gick helt okej. Okay. Ja, det gick ju bra, får man ju säga. Men, äh, ett Blåvitt som liksom haft ganska många tuffa år bakom sig och, och, och sådär. Är det liksom en... Prata delmål och ambitioner och sådär. Är det någonting man kan liksom triggas över Att fan, just Blåvitt vore jävligt fint att komma för. Ja, det är klart. En lokalval Det är kul att slå dem och visa vilka som är bäst i stan. Men det är inte det målet som driver oss. Utan vi har också också många matcher vi ska vinna. Det är många poäng vi måste fighta så. Känns ju, alltså känns Känslan utifrån man får är det, att det är liksom en rock'n'roll-klubb. Alltså stämmer den den bilden man har som dryg stockholmare att guys, det, det är rock'n'roll där. Liksom. Är, är det korrekt? Går det att applicera? Jag skulle säga rock'n'roll, men med en himla struktur bakom. Så det som uppfattas utåt är energi och rock'n'roll. Men det, det, det där fria och det där härliga och det där... Det behöver någonstans finnas en struktur bakom det där och det finns det i föreningen och jag hoppas även i fotbollen. Då. Så, men vi försöker spela på ett sådant sätt som ska attrahera publiken och som ska vara just det där. Så vi blir glada när ni säger, använder de orden kring föreningen. Det känns ju också som att det är så, rätta mig om jag fel här, men känslan man får är också att det sipprar ner i omklädningsrummet. Det saknas inte karaktärer och ni verkar ha ganska kul tillsammans. Ja, det har byggts en väldigt fin spelartrupp med bra individer. Och det är liksom en stor grupp där det inte är några grupperingar alls inom liksom, truppen. Det finns en transparent alla umgås med alla. Och det gör ju att det blir roligare att komma till anläggningen och det blir roligare med vinster och det blir roligare att spela matcher. Allting liksom förhöjs. Fan vad fint! Eh, hörni, ni ska få pipa vidare. Vår tur med er är eh, över och vi ska kalla in Ida Halmstad bollklubb på tur ett-lag. Ni i så fall ska ha bakom er ju. Ja, det får vi hoppas, men eh, all respekt för alla lag. Det är bra lag och bra spelare vi kommer möta. Men eh, vi tror på oss själva såklart. Ja, det, till, det, det märker jag. Eh, lycka till! Ha ja, en eh, fortsatt jävla fin dag. Underbart detsamma! Ha, det, ha, det, ha, det, ha det fint! Eh, det var Geisten, har vi Halmstad på tusen. Bayern Just det Bayern med Kim och eh, Nahir. Mm. Låser det lite grann Får se vilket humör de är på den här kompeten. Ja, det är... jag gissar att de har fått ett par frågor om den <laughs> kanske lite hattiga starten på den här säsongen. Men eh, Halmstad blir också intressant med tanke på det som var i, i, i lördags. Ändå en eh, stark eh, försäsong, starkt kuppspel även om matchen mot eh, Malmö FF Säkert gav dem en liten reality-check. att eh, så här kan det också gå när man möter det kanske bästa laget av alla. Ja, så är det definitivt. Nu är det säkert många Djurgårdare som sitter i chatten och har roligt över att du och jag sitter solo här och är ruskigt jävla deppiga. Men då får de väl ha det då. Vi får bjuda på det. Det hade kunnat vara omvänt och då hade du och jag suttit här som kungar. Det är en risk man får ta när man skriver upp sig på att jobba dagen efter derbyn. fick jag ett väldigt... Jag. För att ge Djurgårdarna lite glädje då. Mm. Uh, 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 mer. Så jag stötte ju på många här innan. Jag var inte bevisad, men det var ett... Uh, Glatt humör, fast och fint handslag från Mange. Det, bara så fick de den länge. lilla ja. nuggeten. Ja, ja. Du, ja. Du, du, du gick inte och gömde dig? Nej, alltså, det hade varit svårt. Ja. Vi, vi passerade varandra i en ganska trång eh, <laughs> korridor. <laughs> så att det hade varit Magstarkt kanske. Ajaja, ajaja, det är som du säger, ajaja, sånt får man tugga i sig. Spännande dag annars, det kan vi säga till folk att under hela förmiddagen så var det liksom debatter på mm. scen och grejer. Det snackades om det här säkerhetstömda surret det snackades lite var. Äh, där det var liksom... Inga heta diskussioner, men ändå att man liksom förklarade ordentligt att för att VAR eventuellt ska komma in så behöver det gå den här vägen. Just nu finns det absolut ingenting. Det var väl Simon Åström och Andrea Mölleborg som pratade om att just nu finns det ingenting som talar för alltså, det. Välkomna. Välkommen! Välkomna. Slå dig ner. Har du inte med dig tänkte jag säga? Det har du. Han kommer här. Tjena, känna. Hur mår vi? Välkomna! Slå dig ner, slå dig ner. Eh, beklagar. uttag ur eh, kuppens eh, semi. Kan vi väl börja i den änden? Ja, det kan man ju göra. Nej, men det blir ju så här med kuppspelet att eh, det var en eh, fantastiskt härlig eh, upplevelse. Det att en eh, fin krydda på vår eh, försäsong, att alltså spela fem tävlingsmatcher. Eh, och jag tycker att vi var bra i nio halvlekar av tio. Tionde halvleken blev helt enkelt Malmö för bra för oss. Vad känner du annars att du har fått för svar under den här försäsongen? Vi har fått in några nya spelare inför det året som har sett spännande ut. Ökat konkurrensen och intensiteten också i träning. Så att, samtidigt så jobbar vi med att utveckla ett etablerat anfallsspel, utveckla fast situationer. Lägga till det vi redan kan i vårt försvarsspel och vårt kontringsspel så hoppas vi hitta en helhet som kan bli vass. En, på tal om nya spelare, då, det är väl en fråga till er, till er båda då. Men, men Vinicius som har kommit in från Varberg, spelare som, jag minns att vi pratade med Oliver Stanisic om det när de kamperade ihop i Varberg. Han, han sticker ju ut, det är en väldigt liksom, spektakulär vänsterback. Klassisk brasse-vänsterback, vill jag mena, för, för både och som spelar med honom där bak, men, men för dig som manager, Magnus. Vad, vad kan du säga om honom och hur kommer det sig att ni, ni gick för, för honom? Jag gillade honom jättemycket när jag såg honom i Varberg under våren och sen blev han ju skadad så han var borta en stund. Jag tror att han föll liksom mellan stolarna lite, eller han föll bort från de större klubbarnas radar i sin skadeperiod och sen när han kom tillbaka spelade han högerback. Eh, när jag gillar att honom, gillat det mest jag sett av honom i Varberg, så vi vill gärna ha honom när han nu blev tillgänglig, även om vi fick göra liksom en satsning och köpa loss honom på ett sätt som vi kanske inte har haft möjlighet att göra tidigare. Men det är ju en spelare som, alltså, all, all offensiva delen, den, den har han så lätt för. Den har han gratis. Han är och han är brasse och allt det där. Det bara liksom flyter på. Han har lätt för sig. Men han, han har en försvarsinstinkt också. Vill försvara och är snabb. Så att han är svår att passera. Så att, och dessutom en ganska okej okay huvudspelare. Så att, vi tycker vi har gjort en väldigt bra vävning där. Jag vänder mig till dig Ante. Vad, vad du som har varit med Vad känner du liksom skillnaden på Halmstad försäsongen 2024 kontra 2023? Lite som vi är inne på med, med nyförvärv. Jag tycker vi har breddat eh, truppen. Konkurrensen är tuffare eh, hårdare. Egentligen på ja, egentligen alla, alla positioner. Eh, vi är inne på Vinicius. Alla vill vi ha en brasse i laget. så Det, det är härligt. <laughs> Så att känslan är, är det någon som är borta så har vi bra täckning. Så att det är väl den skillnaden jag känner. Och sen såklart är vi längre i processen. Kommit in lite nya, kommer in bra människor, bra typer, karaktärer som passar in i gruppen. blir bra, bra gruppdynamik och så är det alltid bra med ny energi som kommer in. Det kanske allra största utropstecknet i fjol var väl ändå Erik Ahlstrand får man väl säga. För dig då som liksom ska hantera dels att ha ett så slagkraftigt lag här och nu men också såklart ska se till helheten och ekonomin och spelarens önskan och sådär. Lite kort bara, hur gick liksom resonemanget kring försäljningen av Ahlstrand? Ja, han gick in på sitt sista år på kontraktet, hade 11 månader kvar när det här blev hett. Så att det var ju... På så sätt inget svårt val. Stor önskan att få möjlighet att spela utomlands. Eh, tyskarna gjorde rätt för sig. Så att eh, det blev ett ganska lätt val. Och när spelarna kommer till den punkt att de oerhört gärna vill iväg så är det, är det bra att låta dem göra det. Och sen får in någon annan som oerhört gärna vill vara hos oss. Och eh, så att eh, det var inte svårt även om vi visste att vi, man givetvis när man säljer ut utomlands så är det ju inte spelarna på botten man säljer utan det är spelarna på toppen man säljer av sina spelare. Så att det men vi har väl att han kan man säga med, med två isländska spelare eftersom han då är, var Erik, så, och Vi är nöjda med dem och tycker att det blev, det blev bra. Hur viktigt eh, känner man, för jag minns att vi pratade om både Erik Ahlstrand, försäljningen av honom, men också Kasper Karlsson. Att det är ett Halmstad som eh, ja, gör någonting man kanske inte brukar, utan man säljer direkt utomlands eh, två spelare. Ja. Fanns det liksom i planeringen för er del att ni ville också göra den typen av försäljningar för att, dels ekonomiskt, men också lite hierarkiskt, att visa att vi behöver inte sälja till Norrköping, utan vi kan sälja direkt till utlandet? Jag förstår precis vad du menar, och det är bra resonerat, för det är precis så vi också tänker. att Det är en markering att vi nu har tagit ett nytt kliv, att vi, att vi säljer spelare. Man kan spela i vårt allsvenska lag, och vara framgångsrik där och hjälpa oss att vinna matcher och ha allsvensk status och sen säljas utomlands till större ligor därifrån. Det är viktigt, för då ser spelare att det är en tänkbar väg att gå. Känner ni annars, jag menar, båda ni har varit med länge och kan, kan Halmstad som, som klubb. Fjolåret pratade vi väldigt mycket om, om det som skedde på, på läktarna på Örjans Och det här är ännu ett exempel då, kanske att sälja direkt utomlands. Så känner ni att HBK som klubb tar kliv så att säga på alla möjliga delar liksom? Ja, det tycker jag. Det du är inne på, supporterna har tagit otroliga kliv nu de sista åren. Och gör det bra och skapar bra inramning. Vi har bra bortafölje på bortamatcherna som vi kanske inte är vana vid tidigare. Så att de är otroligt engagerade och supportar oss på ett bra, bra sätt. Så att det är vi väldigt glada och tacksamma för. Och det, som spelare, det, är man, det hjälper till. Det gör det. Av de här unga då, nu nämnde vi Erik och Kasper som presenterades i allsvenskan i fjol och sen blev sålda. Vilka unga ser du på träningsplanen som, som du kämpar med att hänga med? Ja, vi har en hel del unga. Den som kanske, ja, det är ju egentligen en fråga för Magnus, men vi har en brorsan till, till Erik Albin som har varit inne en hel del och spelat här nu som har, har fin potential också och kan blomma ut och, och kanske gå samma väg som storbror så småningom, men det är en bit, bit kvar. Allsvenskan är, är tuff nog att växa in i den. Så att, vi har flera, flera unga, så att, men det är, är väl ett namn. Magnus, jag måste fråga, för jag reagerade på att just lillebror Ahlstrand direkt plockade tröja 10. Går han och frågar om den, eller hur, hur funkar det där? Ändå, ja, det på tal i, om hierarki. Det låg ju i botten i förhandlingen om förlängt avtal. <laughs> ah, Okej, okay. den ville han ha. Den ville han ha. Ja, han, men, men, han men, önskade den, så det gäller ju att och stoppa in så mycket som möjligt i den här förhandlingen som gör att, den, att utfallet blir som, som vi vill. Vad beskriver honom du? Hur ser du honom ta plats i laget? Ja, otroligt löpstark spelare. kan spela på alla fyra mittfältspositioner som vi har. Väldigt lätt för sig tekniskt. Bra driv med boll. Kan slå ut sin spelare en mot en också, utan konstigheter. och behöver utveckla den fysiska tuffheten som allsvensk fotboll kräver. När han har växt in i det fullt ut så blir han minst lika bra som sin bror. Vad ser vi annars? för... för att jag minns när vi pratade med halmstads supportar under säsongen. så upplevde de att det var att Halmstad som kanske inledde säsongen med en viss typ av formation, en viss typ av fotboll medan man... Mitten kanske skruvade tillbaka det lite till det som kanske hade varit. Var, var, hur tänker man den här säsongen? Nej, men vi, är, vi är väl där vi slutade lite grann. Vi gjorde, tycker att vi gjorde kanske tre av våra bästa prestationer de tre sista matcherna på säsongen 2023. när Vi spelade 1-1 borta mot AIK och hade sista 25 en man mindre. Vi, vi slog Kalmar med 3-0 och vi spelade 2-2 borta mot Hammarby. och Försvarade bra, skapade många målchanser, gjorde sex mål i de tre matcherna och var riktigt vassa. Så att det har väl varit lite av en förebild de matcherna när vi har, liksom, har tagit, gått in i den här säsongen. Så att, med, med de som minns de matcherna är det väl det HBK som vi, vi vill efterlikna, men samtidigt tycker jag att vi har fått in ytterligare kvalitet i laget så att vi ska kunna utföra de där sakerna ännu lite bättre, än lite oftare. Och Ante, du tycker fortfarande att det är lika kul? Absolut. Det vankas. Vilken omgång skulle det eventuellt kunna bli rekord? Är det omgång tre, fyra? Eh, fyra om vi ska... <laughs> fyra om vi ska... Du, mm. Vi håller koll på vilken match har vi då. Har du till och med koll på det? Ja, om det går vägen så är det BP hemma. Hur mycket ligger han på det om att det är BP hemma? Han då... tjatar hela tiden. <laughs> ah, Jag ja, ja, Han heter jättejobbig. Ja. <laughs> ja. Men hur, hur, hur viktig är han för er? Han är otroligt viktig varje dag i allt vi gör. Från det att vi kommer till omklädningsrum, från det att vi har möten, eh, träningar, eh, förberedelse för matcher, matcher, eh, resor. Eh, hela paketet gör det är ett fantastiskt stor nytta för eh, laget och gruppen. och, och allt det där. Så Jag är jättetacksam att han eh, väljer att fortsätta att köra på. Ligger ett kontraktsförslag för 2025? På bordet? Jag jag lät lite kort. Ah, Okej, okay. bra, bra. Sikta treårsavtal åtminstone. Ja, ah, rimligt. Ah, Ante, ställer du till det? Tre ja, procent. Ah. Ja, precis. Tre Det är skönt på... att då han är 54. Ah, de, de, de <laughs> får vi fundera, fundera lite. Ah, fundera på det när vi passerar 50-gränsen. Hörni, Bajen står och stampar i katakomberna. Era tio minuter med oss är tyvärr slut. Men eh, lycka till och tack för att ni kikade förbi. Tack, tack själva. Stort tack, tack. tack. Ha det bra. Tack. Ha det bra. Otroligt! Mm. Otroligt ändå. Alltså, vi gnuggar på. Jag tror att vi, uh, vi är lite mer än halvvägs faktiskt. Ante G alltså, 49 000 år gammal. Ja. En av eh, de, stora en de stora profilerna. På tal om, tal är mm. om profiler. Allo, Här kommer och ja, är Kul Elberg. att se kul och ser. Ja. Hur mår ni? Välkommen. Mycket bra. Mycket bra. Är det live eller? Prop? Ja det är live. Det är live, det är live. Alltså, vi kör på. passer vad ni säger <laughs> nu eh, På gott humör är ni. Verkar det som. Ni kommer in skrattandes. Ja, ja, Hur mår vi? Det, det är... inte det var kul. Hur mår du Nahir? Det är bra. Vi lever den här, överlever den här dagen än så länge. Alltså. Ah, Okej, okay. du, du är inget fan av eh, mediadagar? <laughs> jo, men det här är liksom extremt. Ja, ah, det får man lov att säga. Eh, för oss också. Vi pumpar på live i tio timmar till. Hur många... Så. Jag träffade Arkos kommunikationsnissar eh, där ute. 60 intervjuer hade de räknat till att de skulle göra idag. Är det något liknande för, för er idag? Eh, ja, det var många i alla fall. Det var, det var väldigt många. Så att, eh, vad är den vanligaste frågan ni har fått hittills? Så att vi inte ställer den eh, det första vi gör. Ja <laughs> ah, men ni har ju alltid speciella frågor. Så Det, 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 tror jag. det är väl sådana enkätfrågor och sånt där. Inte mycket vem man ska värva om man fick välja och allt sånt där. Så eh, ja, mycket sånt. Eh, ska vi gå eh, rakt på sak då så, så är det väl lika bra att bara rycka någon form av Bajen-temp nu. Och, och där är väl nötfrågan, typ såhär, vad, vad, vad händer gubbar? Det <laughs> är en del som är oroliga där ute. Det var, liksom, in, va? var ingen som ställde frågan på det sättet kan jag säga. Vad händer gubbar? Vart är vi? Vart står vi? Uh, nej, men jag, jag kan ta den. Vi... Uh, såklart trist att åka i kuppen nummer ett. Uh, nu har väl alla lag utan två gjort det. Uh, så att det är väl någonstans så det är. Vi har... Uh, vi är på väg mot att förändra sättet vi tränar på. Uh, vi har tränat väldigt mycket. Jag tror att jag har kört slut på vissa ben som finns i, i, i truppen, vilket gör att det är ganska rimligt att man kanske inte känner sig 100% fräsch, vilket är en del av det här vi vill göra. Uh, vi går in i en period nu där vi kommer behöva vara lite smarta under en vecka för att gå ner i träningsbelastning, fortfarande liksom intensitet på att hålla den, men gå ner lite i teoribelastning, gå ner lite i belastning för att fräscha upp kroppen lite igen. Jag tror att det här kommer ge stor effekt på, på uh, Ja, på det vi har tränat, så att man känns lite fräsch igen. Så jag tror att vi är på en ganska bra plats. för det ändå. Sen så är det klart att vi vill vinna fler fotbollsmatcher, men det är väl först på, mot Kalmar det börjar räknas på riktigt egentligen. Hur mycket nytt har det varit för er? Nahe? Känner ni av att det har varit trötta ben och, och trötta skallar? Mm, inte trötta skallar på det sättet, men trötta ben har det varit. Vi har trönt, mer än vanligt, om jag ska vara ärlig. Mer än vad jag är van vid också. Och, eh, det känns som att man har vant sig vid det nu. Att man känns inte som att man kan gå tillbaka till att träna mindre. Utan det är kul. Det är inte så att man är som förr i tiden, ute i backar och springer. Utan vi tränar bara på plan hela tiden. Och längre träningar och tuffare träningar, men samtidigt så är det fotboll. Vi spelar hela tiden. Hur gör ni för att inte dra som det blir när man är i en stor klubb? Du har ju varit det länge nu, Nahir, och vet ju hur snabbt det kan gå. Alltså Snacket från himmel och helvete. Det kan ta en match bara, så, så är det hela havet stormar. Liksom. Hur gör man för att inte dra oss med i den liksom, känslokarusellen? Vi vet ju vad vi gör och vad vi håller på med. Vi, ser, liksom, vi tränar ju varje dag och eh, vi ser utvecklingen varje dag. Men... Fansen, och publiken och supportrarna ser ju bara liksom vad som händer på den här 90 att eh, Vinst så är det himmel, för, förlust så är det helvete. Så för oss har vi lärt oss att hantera utan Just nu, som, som jag sagt innan, vi är vi in, inne i en process och eh, vi har ändrat väldigt mycket i klubben. Och, eh, det känns verkligen som att vi blir bättre för varje match som går. Det är dit vi vill utvecklas och bli bättre hela tiden. Vad känner du då Kim? Alltså för att när man förstår att allt ändå är en helhet såklart, men när man, när man kollar på bitarna i ert spel. Känner du att okay, det är 12 dagar kvar till allsvenskan. Är det primärt kanske det offensiva eller snarare det defensiva som du känner att här kanske vi borde ha legat lite längre fram? Det här kommer vi behöva jobba på in på allsvensk start. Alltså jag tror att det är en kombination av, av allting och det är det som någonstans det handlar om. Det var någon som frågade mig vad, vad hemligheten var. För, för att Värnamo gjorde bra. Det var ju någonstans att vi gjorde kontinuerligt bra saker hela tiden. Det finns ingen annan väg framåt. Och att, liksom, det är ju en stor del av det här och i det så innebär det en jäkla massa saker. Vi behöver bli bättre med bollen, vi behöver bli bättre på att försvara oss, vi behöver bli bättre på att hindra omställningar. Alltså det, det, det finns en jäkla massa saker som vi jobbar stenhårt med för, för att bli bättre på. Och så kommer det vara och så kommer det fortsatt vara. Och, och Någonstans är ju det en del av det här och, och där måste vi vara starka i Precis som Nahir säger, där, där många människor runt omkring ser de nytt. Och Jag respekterar hur mycket som helst, att man tycker att pang, det här är inte är bra. Det, här, och det är helt fint. Det är ingen fara. Men vi som är här varje dag på, på plan måste ju stå trygga i vad vi gör och att det över tid kommer leda till, till bra saker. Och där, där känner jag att både, både gruppen och vi tränare gör ett jäkla bra jobb för att det ska bli bra. Med all, med all respekt för, för Värnamo så, men Sonnyn är inne lite grann på att det är ett annat tryck på, på Bajen såklart. Nej, har har din rutin och, och känner klubben och så. För dig som ändå är ny i det, har du liksom känt att okay, det börjar skruvas lite grann? Vissa är lite missnöjda med det här. Media börjar ställa frågor. Hur mår ni egentligen? och så vidare. Har du på något sätt liksom känt att okay, jag behöver ta det här med gruppen? Har ni pratat om att så här, fan, eh, nu kan det börja blåsa lite grann? Eller har ni bara känt att eh, låt media och, och externa parter hålla på så? Vi är väldigt trygga i vad vi gör. Liksom? Min uppfattning är att vi är trygga i det vi gör och, och också någonstans att vi också har en bild av vart Hammarby kommer ifrån. Jag, jag tror att den bilden inte riktigt har, har kommit fram till bra. Hur, hur såg det ut förra året? Var, var liksom, hur, hur spelade fo Hammarby fotboll förra året? Hur var de underliggande siffrorna för Hammarby förra året? Det, där tror jag en del var man kommer ifrån och om man också har med sig det och ser vart vi är på väg och hur vi ska ändra en jäkla massa saker i form av träningskultur och hur vi spelar så, så har vi kommit en väldigt stor bit på vägen. Sen är det klart, att vi också har också tappat en del spelare. Det, det går inte att komma ifrån det heller. Och, och en del spel som vi kanske trodde att vi inte skulle tappa, eller jag inte trodde att jag skulle tappa. Så, så har det ju varit och det är ju en del av fotbollslivet som fotbollstränare och vi har ju ett ansvar mot liksom, den grupp vi har att göra allt vi kan för att de ska bli så bra som, som möjligt. Och det, det gör vi. så att det är en, en del av livet och att liksom press och sådana saker. Ja, jag har haft en jäkla press på mig i 14 år av att ens ta mig till nivå där jag, kan, där jag slipper stå på ett lager samtidigt som jag lever som fotbollstränare och liksom jobbar och tränar. Någonstans har man satt en press på sig själv att bara för att det är fler människor som bryr sig så ser inte jag att den pressen blir bli större i den aspekten. Sen förstår jag att det är mer som vill prata, det är mer som vi vill ha svar och på det här tycker jag att vi visar att vi försöker vara så öppna som möjligtvis går. Vi svarar på alla frågor som finns. Vi har alltid öppna träningar som att folk kan komma ner och fråga. Vi försöker göra allt vi kan för att folk ska ta del av hur mycket vi liksom, vart vi jobbar och vart vi är. Så att, ja, vi, vi är medvetna om att vi, vi behöver jobba hårt och vi behöver jobba bra för att vi ska ta oss framåt i den takt som folk vill. Du var inne lite grann på det, just med att spelare har försvunnit och det kanske inte har kommit in jättemycket nya utifrån. Det spekuleras fortfarande kring, det är väl en vecka kvar på fönstret lite drygt, det spekuleras fortfarande kring August Mikkelsen till exempel. Vad, vad känner du med, med truppen? Känner du att den är, liksom, Saknas det någon pusselbit eller känner du att alla bitar är på plats? Eller? Hur känner du det? Allt kopplas ju till vad liksom de personer som bestämmer vill att vi ska vara, vad de står för att vi ska vara. Det är där det någonstans blir. Allting kopplas ju till det. Vad jag är beredd att jobba med, vilken trupp som helst, kopplat till att okej, okay, men det här är dit vi vill och den här truppen ska vi jobba med. Och då är det där man gör. Så att någonstans är det ju mer frågor för andra personer som jobbar med den biten. Och att Okej, okay, är det här rimligt för vad vi kommer ifrån, vart vi ska och hur fort det ska gå? Är det rimligt? Och det är ju någonstans inte mitt liksom. Min fråga att svara på. utan Jag jobbar stenhårt med den trupp jag har. Jag tycker jag har en fantastisk trupp av, av, av människor som gör allt de kan för att bli bättre. Eh, mer av truppen kan inte jag begära. Utan det är ju det här vi pratar någonstans om och det gör de verkligen. Så att, eh, ja, det är inte en fråga för mig egentligen. Vi har ju eh, byggt upp nu för alltså en start i i med svenskan med speciallagavsnitt, lag för lag. Och då ska man ha en långtidsspaning. Där jag har varit ansvarig för Bayern. och Just min, eh, min spaning eller mitt tips är att du ska vinna poängligan igen här Kommer du göra det i min fråga. <laughs> det hoppas jag. <laughs> vad, vad, vad känner du? Alltså, det har ju varit eh, två, två fantastiska säsonger för dig i rad. Innan dess också absolut, men, men eh, känner du liksom att du, den där nivån det, det är där du är? så att säga? Nej, ju äldre man blir det så individuella poäng blir individuella poäng mindre viktiga om jag ska vara liten. Förut, Om man jämför med de här yngre spelarna, förlorar man 3-1 och de gör mål så kan de vara nöjda. Men nu när man kommer till, upp till en viss ålder, är liksom, hattrick och vi förlorar 4-3, är inte nöjd. Utan allt, allt handlar om att uh, i slutändan att man ska vinna på söndagar, om man säger så, när matcherna är. Och det är det enda jag bygger upp mig för hela tiden, för att vinna varje match som går att vinna. Du, du får passa dig lite vad du svarar här då, med tanke på att din tränare sitter bredvid dig. Men vi har ju fått se dig i lite olika mittfältspositioner. Det har bland Bajen-led varit så här, är han sexa eller är han åtta? Eller vart ska han vara ifall du får sätta ut dig själv? Vart, vart, Vilken position trivs du bäst i? Eh, eh, alla, om jag ska välja. Eh, grenar Kim kan inte sätta dig på alla. <laughs> du får välja <laughs> en klona. Alltså, sanningen är att det har ju sina fördelar och nackdelar. Spelar lägre ner så får du mer boll och jag ska ha bollen vid mina fötter. Spelar du högre upp så får du vänta lite mer, mindre boll, och, men är lite nära motståndarnas mål. Det har sina fördelar och nackdelar. Man, så länge man får stå på en plan med en Hammarbytröja så klagar man inte, utan det är, man njuter mer av det. Och sen, det är fotboll och sättet vi spelar på älskar jag. Att spela, på, spela på det sättet. Så om jag fick välja så det är det här vi spelar. spelar Dominera matchbilderna, ha mycket boll. Och, så det spelar av vart man spelar. Slits du med det där, Kim? att så fort Nahir är nära motståndarstraffområdet så gör han mål eller assist, men då, är han inte, då har han inte bollen lika mycket. Och du vill gärna att han ska ha bollen ganska mycket också, och då kanske han ska vara lite mer sittande mittfältare. Det, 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 det är en bra spaning. Sen undrar jag när... Han har gjort hattrick, det vet jag inte om jag <laughs> Han har <laughs> skenar iväg ordentligt där. Men, mm. men, men nej, men så I är det ju. Hattrick och, och, <laughs> och där man, där jag, där man liksom älskar med Nahir ju liksom hur han är som person. att Många pratar om att när man kommer till en stor klubb och, och hur svårt det blir med personligheter, men, men Nahir har ju svarat upp perfekt, så att när jag ber honom att göra en sak så gör han den till perfektion. När jag ber honom att spela på den positionen så gör han det till perfektion. och Där tror jag många kan lära sig saker av en sån person idag, där många pratar om att det är ju sättet att också, dels hjälpa laget, men också att hjälpa sig själv i att förstå att jag kan spela många roller. så att Där har han ett föredöme och beviset på att även om man är lite äldre så kan man fortfarande liksom vilja, vilja lära saker men också utmana sig själv. Så att, eh, jag tycker att han inte mig det. Men har du bestämt dig för om man är sex eller åtta? Eller är jag, jag, Alla, som jag sa. <laughs> det, det, <laughs> ni så, om man såg och, och följde, liksom, nu ska vi inte prata om, men om man såg det förra året så vet jag att många spelare kunde spela på väldigt många positioner i olika matcher vid olika tillfällen. Och jag har ju en del till i, i, i Hammarby som säg kommer dyka upp på olika positioner kopplat till matchbilder och vad vi tror de gör mest nytta. För det är väl någonstans allt handlar om. Att Jag vill ju att Nahir ska se så bra ut som möjligt och vara så bra som möjligt som gör att vi vinner som har Så svaret är alla? Mm. Ja. Bra. Ett tips. Sist du var med hos oss då gav vi Svanen tipset att göra fler mål än motståndare. Det är en bra grej. Det är och bra nu spelar Nahir överallt. Ja. Det jag måste leva upp ett bra tips. In med Svanen i staden. Ah, ja. Det är populärt bland <laughs> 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 hörni Ni måste tydligen springa vidare och vi ska välkomna in Brommapojkarna. Står på mitt schema. Spännande. Eh, tack års. för att ni kom tack, tack, tack. Själv. Ja, Lyckas Lycka till! Gladbar. Kör hårt! Då är det alltså Engel och Fritzon mm. som ska in. Ja, trevligt! trevligt. Fint, alltså. fint, alltså. Ska vi kasta in Tapper eller? Ja, det ska tapper. Göra, va? Eh, Du kan sitta kvar. Eh, ja du sitter ah, okay. kvar? du. Här är du schemat. Tack! Välkomna! Tack. Flanken! Tack, tack. Tapper hoppar in eh, bredvid mig. BP! Hur, hur har dagen varit? Mycket bra. Ja, Intensiv. Mycket intervjuer. De skrev Anders stilen på när jag gick upp på scen. Fick jag höra. Det var ju tråkigt. Jag heter alltså, jag heter Andreas, Andreas, Andreas Engelmark <laughs> presenterar vi dig som i alla fall. Jag hoppas Tack. det är rätt. Och Ludvig Fritzon med vi verka oss också. Lite jobba på det här. Ja, det var, fjolåret var en ännu tuffare miss, men det behöver inte ta i, i det här forumet. Men hur, hur har det varit att gå runt här bland diverse mediehus och, och journalister? Och så? Vad får ni främst för frågor? Vi börjar med Fritzon. Ja, men det har varit lite varfrågor och sen mycket tippa Allsvenskan och så där. Så mycket samma frågor. Jag frågade faktiskt här ute innan så här, hur mycket skit får du eller ni som spelare för hela BP-debaclet som varit sista tiden. Det. Och det var ändå ett gäng som hade frågat om det, ja. så det, det. Det tycker jag är roligt, för du har ju väldigt lite att göra med dig själv. kanske. Ja, Det är lite svårt att svara på. Man får ju bara svara för sig själv. Liksom. Det är svårt att prata för alla i klubben. Liksom. Hur ser ni annars på, på den här allsvenska säsongen som kommer? Det var, var en vinter med, med mycket skriveri om aha, dig delvis, men även, även Olof Mellberg. Och så eh, gör ändå ett kupspel, tycker jag där ni, där ni bitvis ändå imponerar. Och sånt. Hur, hur redo känner ni själva att ni är här för allsvenskan? Jag tycker vi känner oss redo. Så att vi, ja, vi har en bra grund att stå på. Som du säger, var är stabilt. Sen vill vi få ut ännu mer... Ja, vi, må, vi behöver fler mål, helt enkelt, tycker vi utifrån hur matchen har sett ut och sådär. Så att, men vi känner oss nog redo och, och, och Vi har egentligen ställt på sen första dagen träningen började som vanligt. Så att, även om det var en del skriverier och annat så, inga konstigheter. Om frågar dig, hur är det att ha en så stor spelaromsättning som ni För vi har pratat ganska mycket om det, just att, <laughs> att många lag har ju stor omsättning. Men just att det var många nyckelspelare som försvann och många nya nyckelspelare som har kommit in nu. Hur är det som tränare? Det är, väl, det är en vardag tror jag för min del om man säger så. Jag har varit mitt femte år med BPS härlag och jag har väldigt stor spelaromsättning och det är väl bara en som är kvar de här, kvar de här åren så att jag är ganska van vid det. Sen är det såklart att någon gång hade man önskat att någon, några spelare var kvar lite längre. Det kan jag väl erkänna men inget jag gått runt och tänker på så mycket utan vi har fått in bra spelare och, och Fritsson och några till som är förra året är en bra stum att stå på också. Det, ni presenterade ett uh, nyförvärv häromdagen. Uh, Emil Jakobsen? Adam. Adam Jakobsen, ber jag ber om ursäkt. Uh, Nej, uh, fortsätter BP till viss del, men det har blivit en liten trend ju i, i, i Allsvenskan. så att uh, Danska andra ligan uh, har visat sig vara framgångsrik för, för många klubbar. Vad, av det, uh, du har sett hittills England. Vad, vad är det för typ av spelare och vad kan han bidra med? Jag har sett mest på video. De andra ledningarna har sett mer än vad jag har gjort. Men jag har också tittat till, till en del. En hårt arbetande spelare som är... Uh, Poängfarlig, kan både göra mål och assist och eh, smart spelare. Bra även i kombinationsspelet och sådär. Så, där. så att, eh, vi tror att han kommer kunna bidra mycket till vårt lag. En annan, eh, ett annat nyförvärv som ändå jag utifrån det till på att det känns som att okej, okay, BP kan eller gör den typen av värvningar är Irandust som ändå har ett, eh, ett track record och, och, och ändå en status i, i allsvenskan med det han gjorde i Häcken och, och, och gick utomlands för, för ganska stora pengar och så. Vad är liksom... Hur stora förväntningar har ni internt på honom och hur stora förväntningar tycker att vi, vi som kommer följa BP kan ha på honom? Vi kan börja med Fritzon vad, vad är dina intryck av honom hittills som spelare? Jag tycker han har sett pigg ut från dag ett och med väldigt mycket kvaliteter. Bolltrygg och löser svåra situationer. Så förhoppningsvis kan han vara kanske tungan på vågen när det är mer med jämna täta matcherna. Att han kan Avgöra med assist eller mål förhoppningsvis. Håller du med om att det, det, på, att det, det känns som en annan typ av värvning mot vad BP brukar göra? Jo, men det håller jag nog med om. Jag kollar vi många år tillbaka till tiden, var det ju, var det ju, i tiden. Har ju varit division 1 och superettan, då kanske inte som sån värvning är men, i närheten var att vara möjlig. Sen tror jag att förra året hade vi en bra säsong. Sett, vi spelade och vi tog ju klart fler poäng än vad många trodde. Um, även om vi själva tyckte att vi ska haft några till då, eller vi, vi ska se till att få det i år om inte annat. Och det tror jag gör att vi bygger någonting. som, är, som är, Men sen är det såklart ekonomiskt också, att musklerna har blivit större sen ja, dels förra året då så det såldes lite spelare, både direkt från VP och internationellt, som är, där pengar tickar in. Och sen då ja, Lucas Bergvall, Jona Kusasare, Det är klart att det, det byggs lite ekonomi. Jag tänker på förra säsongen var ni ju verkligen bottentippade och det pratade man ju mycket om inför att det kan, kan vara en fin morot in i våren och sådär. I år är ju samlade mediatipset en elfteplats. Hur tar man den skillnaden på förväntning in i en säsong från ert håll? Nej, men det var lite överraskande att tippa elva. Vi fick kvala förra året och tappade många spelare så det var lite snack om hur vi ska stå och sådär. Men eftersom vi har gjort ett bra kval så, där, så känns det ändå som Andreas sa, att vi står på en bra grund. och och att vi kan bygga vidare förra året, så jag tror vi kommer göra det bättre i år och det känns i truppen också. Vad gäller, Du var inne lite på, på det offensiva spelet. Eh, hur mycket av det hänger ihop med att tappen, kanske framförallt av Oscar Pettersson, men även tänker jag, med Leach som visserligen låg djupare i banan, men, men på något sätt var en första anhalt i eran offensiva speluppbyggnad? Jo, men det tror jag är klart att det har, det, de, de, de gjorde mycket för oss förra säsongen. Det gjorde de absolut. Sen tror att det kan ha lite med relationer att göra, det är nya spelare som inte har spelat ihop förut och så vidare. Sen så kan jag väl tycka att mot till exempel Halmstad som vi förlorar mot i förlängningen så bör vi göra minst ett mål i den matchen. Så att det är klart att det är, alltså vi skapar ju tillräckligt många målchanser om man säger så. Det gäller att sätta dem också. Men det vi inledde allt med då, var snack och det har varit mycket, mycket debatt och, och, och mycket kritik mot BP från, från liksom andra supportrar och sådär. Det kommer komma en omgång två redan när det är AIK ja. på schemat. Där, där det uppmanas till bojkott och det är väl typ under 100 biljetter sålda. Och Pratar man någonting om, om sånt här för, för liksom den sportsliga delen i, i truppen och även för, för ledarna? Ja, men i omklädningsrummet snackas det och bland spelarna såklart. Och att det är en tråkig situation som klubben hamnat i. Men ja, som sagt, det är inte så mycket vilka spelare kan göra åt det. Utan att, nej, det är en situa olycklig situation som har hänt. och får försöka blicka framåt. Ska vi släppa WP, sista frågan? Liksom, vad kan man ha för förväntningar? Har ni satt upp några mål internt? Målet är att komma högre upp än förra året, alltså, det vill säga hålla oss kvar i halvstrecket utan kval val den här gången. Men jag tror man kan förvänta sig att det, det kommer vara kul att se oss spela fotboll, men vi ska också vinna matcher. Det, det, det är vårt ultimata mål. Mm. Härligt! Elsport står och väntar. Stort tack för att ni tog er tiden. Tack själv! Lycka till! Medan vi på det här så går ju ändå Appelqvist runt här ut och försöker liksom ragga publik till BP's matcher. Ja, Gratisbiljetter! Äh, äh, ja. Ja, han kom fram till mig, så peking kommer väl. <laughs> så, vet, så det är klart att de, de kämpar på ändå, får man ju säga. Ja, härligt. Elfsborg next. Johan Larsson och äh, Jimmy Tillin. Efter mitt misstag förra året när jag ställde några enkätfrågor <laughs> till just Johan Larsson så har jag lärt mig att det gör jag inte om. Utan Nej, jag börjar med bara att fråga, hur mår ni grabbar? Jättebra. Mm. Härligt! Jag ska det säga en... att vi internt har ju också berömt dig för att du sa ifrån mot Agges otroligt dåliga enkätfråga förra året. Yes. <laughs> jag har inte skrivit en enkät sedan dess. Alla är lyckliga. Om vi börjar i, i tabelltipsänden ändå. Då, eh, den samlade kåren eh, tror jag att ni ska vara sämre än i fjol. Vad tänker du kring det Jimmy? Det är att den samlade kåren eh, nästan alltid har fel. <laughs> Det är, korta svaret. Ja. ja. Men vad, vad känner ni annars i Elfsborg? I det var en, såklart en besvikelse med, med kuppspelet. Och, och Hur långt fram känner ni att ni är när vi är mindre än två veckor bort till allsvensk start? Nej, men jag tycker att det Nu får man ju inte säga att det var bra att vi åkte ur kuppen, men det är klart att vi, vi fick reda på var vi, vad vi stod och vad vi har att jobba med. Och nu har vi fått någon vecka här och fått slipa rejält på det. Eh, Kunnat träna hårt. Eh, hade en bra match i, i helgen mot Häcken eh, där jag tyckte att vi rätade ut en del frågetecken. Och, och, så att jag tycker det ser, det ser bra ut. Vi är på rätt väg och längtar tills premiär. Vad, vad känner du Jimmy, framförallt, är det som kanske inte har, har klaffat eh, under kuppspelet Jag tycker det är en ganska naturlig process. Så när man, eh, vi har fått in väldigt bra spelare, tycker jag, men också blivit av en hel del. Så att det är ju mer att relationerna på planen ska sitta bättre så att vi kan vara konsekventa i vårt spel över längre perioder. Det har varit ganska mycket upp och ner. Men fortfarande ser man att det finns mycket kvalitet i laget. Så tiden eh, talar väl för oss, att, vi, eh, att det kan bli bra utifrån det. Då. Så att, eh, jag håller med Johan i hans analys. Här. Jag tänkte på en grej vi pratade ganska mycket om i cupen nu var att sex av åtta kvartsfinallag var de som kom på på halvan förra året. Så det var ju ändå ett par lag som, man behöver inte säga floppa men som åkte ut i gruppen som folk kanske inte trodde inför. Känner ni med att, när ni tittar runt er, att det är lite osäker säsong i år? Jag tycker att det, det är svårt att veta. Malmö ser alla att det, vad de håller på med, men att det annars är, det är ganska öppet i år? Jag tycker allsvenskan är jämn. Så alltså, jag tycker det krävs väldigt mycket för att vara med om europaplatsen eller vara med och slåss hela vägen mot guld. Att det, det, just, vi pratar om den här jämnheten under en hel säsong. Mm. Uh, det, det, jag tycker inte det finns så många lag som man bara kan hämta en poäng mot, utan uh, jag tycker alla matcher kräver otroligt mycket från om man ska vara med på en, en övre halva. Så att, eh, jag, tror, jag tycker alltid att den är det som är själva charme, charmen med allsvenskan. På det sättet. Vilka av eh, de nya spelarna som har kommit in har imponerat mest på dig Johan? Oh, eh, nej men jag tyckte eh, Terry, mittbacken, såg väldigt, väldigt bra ut han fick en, eh, en skada under, under försäsongslägret. Eh, precis kommit tillbaka. Sen tycker jag att vi har hämtat eh, två bra målvakter. Eh, Marcus som eh, han slöt eh, sent i förra veckan, så en träning och en halvlek, men såg eh, väldigt, väldigt spännande ut. Du då, det, det är så några har varit skadade, sådär. sen när laget inte har varit eh, trimmat så det är det svårt och Jag tycker vi vet ju varför vi har spelarna för. Eh, Isak och Marcus och Terry och Ägget med flera. Att, så att, för att ge en rättvis bild från dem sen så måste laget börja kicka i ordentligt. Så, så då ser man mer kvaliteterna på dem. Det är en lagspot som sagt på. Eh, Isak Pettersson som ni tagit in eh, känner jag ju väl från hans tid i IFK Norrköping som, som jag supportar. Då. Eh, I mitt huvud en väldigt annorlunda målvaktsstil än Valdimarsson. Eh, hur mycket behöver man skruva på något för att man, man byter målvakt på det sättet? Jag tror man behöver göra... Man fastnar så att det är mot Akon och Isak, men det behöver alla spelare göra. Eller vi som... Eller jag som tränar med ledarstab måste alltid... Varje spelare bidrar med någonting annorlunda. Ingen är en andra lik. Så att det blir det en del små, naturliga korrigeringar och sen får vi se hur långt vi kommer i anpassning till varandra. så att Det är det vi jobbar med hela tiden. så att Han kommer också ge andra styrkor som Hakan inte hade, så det finns alltid, för, och nack, inte nackdelar eller kanske, men styrkor som måste belysas på ett annat sätt med alla typer av spelare. Vi fick ju se under fjolåret, som ju var en väldigt fin säsong före, även om den slutade på, på det sätt som den gjorde, men, men ett, ett sätt att spela som, där det var ganska tydligt att okay, det här är Helsingborg jävligt skickliga på i, i det raka och väldigt snabba omställningsspelet, men att det kanske i vissa matcher i alla fall var liksom bilden att Kanske lite tuffare mot, mot det uppställda försvaret och, och sådär. Håller ni med om den bilden och har ni liksom, är det det ni kanske har jobbat på mycket nu under vintern? Ja, nej men alltså, vi vet att vi är starka i omställningsspelet. Sen så hade vi eh, vissa matcher då det, då det gick lite för långsamt. Eh, jag tycker inte att vi hade ett problem eh, generellt sett. Eh, men det är klart att vi... Vi har saker vi behöver slipa på, som vi har slipat på. Eh, där vi vet att lag kommer stå lite lägre mot oss och försöka såra oss på, man säger, som de sa förra året, på vår egen medicin. Eh, det tycker jag att vi, eh, vi har tagit steg, helt klart. Men eh, det finns ingen anledning att ändra på det alls som, som har varit framgångsrikt och på vår stil. Eh. Eh, när vi hade med Per Frick för vad var det, två, tre veckor sedan, eller något sånt, i vårt eh, ordinarie avsnitt, så, så pratade vi om eh, en viss Arber eh, som ju är liksom för många Älvsborg-supportare ett, ett drömnamn. Elfsborg har ju varit skickliga på att plocka hem hemvändare genom åren. Och så där. Vad, vad kan du säga i din roll Jimmy? Att, eh, finns det en dialog och i så fall hur ser den ut? Men, han tränar med oss, så en dialog finns absolut. Sen eh, vet jag av erfarenhet att man ska inte säger någonting förrän någonting det är klart, utan, eh, men det är en ambition vi har att eh, se över de spelarna som vill röra sig hemma mot Elfsborg och ta hand om de spelarna. Så att, eh, dialogen finns mellan honom och Stefan väldigt bra sätt. Sen är med oss dagligen och, och har tränat. Så att, vi får se oss med Än, vecka, sagt, vad som händer de närmsta veckorna stänger. Ja, exakt. Va, va, om vi tar truppbygget i stort, då liksom. är det någon, någon position eller någon lagdel eller liksom någonting som du känner att ja, där kan det nog kanske hända någonting sista en och en halv, två veckorna? Nej, det, är också, att in och ut, det kan hända vad som helst känns som, men det, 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 För oss handlar det mer om att få, eh, få ordning på det vi har själva och jobba med det och skapa en trygghet i det. Jag tänker det är väl lite på tal om samma sak med truppbygge och så där, men hur förbereder man inför att eh, också gå ut i Europa nu i, i sommar? Menar, vi har en ganska så bred trupp. Sen gillar vi det matchtempot som blir. Jag tycker bara att det blir fler matcher och spelar att det bara är positivt. Det ger bara positiv energi och det ska vi absolut klara av på ett bra sätt. Härligt. Har du någon avslutande fråga? Men, det är så jobbigt med tio minuter, för att, man, vill inte in, man vill inte gå in på ett ämne till. för Det har man inte tid med riktigt. Men ska, ska man köra som vi gjort med de andra lagen också då att... Uh... Enkät. <laughs> <Ja>. <laughs> Nej, men vad... Jo, vad nu, nu är det svårt för er som ni kom tvåa förra året. Men vad talar för att Elfsborg kan vara ännu bättre i år? Så att säga. Förutom ja, men att ni, ni har en bredd, men ni ska också ut i Europa och allt det där. Vad, vad talar för att ni ska kunna ta hem, rå hem guldet i år? Ja, men jag ty tala om guld, är tidigt. Men jag, jag tycker att på något sätt, vi visade förra året att vi är kapabla när, när det klaffar och uh, vi träffar rätt i det vi ska göra. Så, så är vi ett otroligt svårstoppat lag. Uh, vi såg också vilka små brister vi hade och, och har försökt att sudda ut dem rejält. Och, och det som talar för det, det är att vi, vi fortsätter att bevara tron på det vi, på det vi kan och det, det vi vet att vi, vi ska göra. Så, så tror jag att det kommer bli en bra säsong sen. Och, Se om det blir guld eller inte. Det är, det är alldeles för tidigt för det. Du är ju svindyr i fantasyn. Är det värt det? Jag ställer en motfråga. Vem vann fantasyligan förra året? Jo, men du, du gjorde ju mycket poäng förra året. Men nu är det ju också... Alltså det är ju på liksom nivåer ja, alltså, Är det värt att ta in det? Allt över en miljon känns sinnessjukt. <laughs> <laughs> Nej, lägg inte pengarna på mig. <laughs> känns ändå klassiskt. Att snacka ner och så överraska och så. Vara hur bra som helst. Uh, här är Jimmy och Johan, stort tack för att ni uh, tittar förbi och uh, lycka till under säsongen. Tack, tack, ska, tack. tack Vi ska hålla oss kvar på, uh, uh, ish, västkusten. Uh, Göteborgarna kanske inte håller med om att Borås är uh, västkust. Men uh, Blåvitt uh, står på tur. Jens Asko och uh, Oskar Wendt ska in i, i studion. Vi kan väl bara ta ner på snart innan vi väntar in dem. Vad, uh, vad tänker du kring Elfsborg? Jag har en bra känsla för Elfsborg i år. Det har jag haft hela vägen. Även om man har fått sina törnar i den tron här på försäsongen. Får man ju säga. Men, men jag köper lite det de säger, att det är en ombyggnad för att det är ganska nya spelartyper som kommer in. Alltså Det de har blivit av med är ju andra typer av spel än det de har fått in. Och Det kan ta tid. Jag, jag tror ändå ganska mycket på dem i år. Eh, och eh, det, det kommer jag fortsätta göra tills jag har mot, motbevisats. Eh, liksom. eh, som, som vi har varit inne på mycket så tycker jag att det är en... Ganska svag eh, topp i serien, eller en osäker topp i serien. Och, och Älvsborg är nog ett av de lagen. Jag tror, mer, jag tror faktiskt topp tre i år också där. Eh, oavsett eh, försäsongstörnorna här nu då. Ja, ja jag, jag håller med dig om att de känns alltså, stabila. Jag har svårt. Jag, jag tror verkligen inte så att de kommer ha en, med deras mått mätt, då, dålig säsong och bli typ sexa. Det, mm. det tror jag inte. Utan jag tror att de kommer vara med vara med där uppe men, men jag tror väl att de kommer... Alltså, det är klart att de kan komma fyra, jag menar ju inte att göra nej, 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 jag är nej. säker på topp tre men, men däremot tycker jag att man får ge dem lite mer tid för att de har liksom ersatt typer med andra typer. Det är inga nej. raka ersättare ja, riktigt. Så är det, nu välkomnar vi in Jens Asko och Oskar Wendt i studion iklädda mm. nya snygga matchtröjor. Ska vi börja där Oskar, vad, vad säger du om uh, tröjan? Nej, riktigt snygg tycker jag. Uh, fin. Uh... Är det lite bredare ränder än vad man är vad vid, eller? Oh. Då går jag går in på oh. detaljer här. Ja, det det kanske är. Är, är jag plock, tror det är Oscars-jäveln. Frågan är om det är Torsson <laughs> eller om det är fy, fy, laget Tröje som är grejen. Uh, hur är läget? Bra, väldigt bra. Hur har uh, timmarna här på, uh, i Stockholm och på upptaktsträffen varit för er? Vad, uh, vad får ni för frågor? Vad undrar folk kring uh, IFK Göteborg? Ja, men, uh, många frågor om IFK Göteborg, men också många frågor om uh, tips och trix och uh, Skjutgångar och ja, allt möjligt. som... Extremt eh, mycket enkät. Ja. Fråga. Det ska ni inte få här. Nej, cool. Glädjande va? Glädjande. Ja. Däremot kan vi, kan vi väl ändå börja i, i tabelländen då, som ändå har, har tippats. Eh, vad, vad tänker ni om medias förväntningar på IFK Göteborg? Det har varit med länge. Ja, liksom. alltså, medias förväntningar, det är vad det är liksom. Eh, <clears throat> sen när det är det upp till oss vad vi vad vi gör med det. Så det viktigaste för oss eh, är det vi gör, eh, vår vardag eh, och jobbar på det sättet som vi vill göra och se till att ta IFK Göteborg framåt eh, och utveckla det vi, det vi har och det vi har startat eh, och göra det så bra som möjligt. Sen vad folk har för förväntningar utifrån, eh, om du frågar mig personligt, eh, skitsamma faktiskt. Det är lite svårt utifrån att veta vart Göteborg står nu. Det var ju en speciell säsong förra året såklart och ett kuppspel där det såg ganska bra ut men likväl ute i gruppen. Vad skulle ni säga att ni står just nu om man relaterar till i höstas då? Där vi pratade lite om det att ni klarade er kvar till slut men det var en ganska tuff höst poängmässigt. Ja, poängmässigt var det väl en ganska bra höst. Ganska bra. Ja, jag tänker sista åtta omgångarna. hösten ja. då. Ja. Ja, mm. Okej. Okay. <laughs> <laughs> ja. Tog tappat bort den fina perioden. Ja, exakt. Ja, det, det, den skiter vi i. Nej, men det är klart, det blev ju ett toft år. Men vi har tagit väldigt mycket med. Vi fick, tycker vi fick byggt väldigt, på, väldigt mycket på kulturen och på sammanhållningen i truppen. Vi fick uh, visa som förening uh, tillsammans med supportrarna och alla de som jobbar och, och både för och med uh, och i uh, IFK Göteborg att vi står tätt uh, tillsammans och hjälper varandra när det blir tufft. Uh, sen fick vi, uh, också, vi kan också ta det med att när det blir allra tuffast så ska vi ge bollen till Adam Kalén så alltså, träffar han en motståndare och så går, så går det bättre därifrån. Uh, så det får vi komma ihåg att göra lite. Uh, när vi är i störst problem så får <laughs> han uh, sparka in på målstråna så uh, kanske den går i mål. Uh, också i 24. Uh, och så är vi ju igång med liksom, att bygga uh, nästa steg på vårt uh, fotbollsutveckling uh, för att ta oss in i, uh, i framtiden uh, på ett bra sätt. Och, uh, det har varit en väldigt uh, rolig period här i uh, Uppstarten med uh, mycket större lugn i, i föreningen och i laget. Men också skapat att vi uh, utvecklar oss bra och att spelarna har varit fantastiska till att ta emot och våga och göra det som inte är så enkelt uh, som vi försöker göra. Uh, och som utmanare har utmanat uh, dem väldigt mycket men uh, de ser redan nu att uh, det finns väldigt mycket och att hända. Jag tycker vi har de senaste matcherna visat att det finns väldigt mycket potential att jobba vidare på, på det spår som vi är på nu. Det har ju varit liksom ganska många år nu som har varit tuffa för, för Blåvitt. Och, men jag upplever ändå att sen du kom in, Jens, och, och även Ola kom in och, så har man på något sätt försökt... Man har försökt att som storklubb, med allt vad det innebär med den externa pressen, förväntningar från egna supporter och så där så har man ändå försökt att... Okej, okay, vi fattar, vi är IFK Göteborg, men vi måste bygga någonting långsiktigt. och Min bild är att ändå en majoritet av Blåvitts supporterna har ställt sig bakom det. och liksom Visst, det, det var vad det var. Varberg borta i 95e, Hadan äh. Men jag känner ändå att de flesta blåvitt är såhär “Fan, vi, vi, får bara, vi får bara ställa oss mm. i ledet nu och, och hålla ihop och, och tro på det här”. Upplever ni också att det ändå finns en ganska stor uppslutning absolut. bakom er? Och en tro på att fan, vi, nu får vi bygga det här från grunden? Absolut. Uh, det tycker jag, uh, Absolut. Uh, om man ser till den, den, det supportet som vi har haft, eller har, uh, varit fantastiskt för oss. Och jag tror också i och med det sättet som, som Jens har varit inne på, eh, när man har sett de stegen som vi har tagit, om man ser till vartifrån vi var eh, eller vart vi började när Jens, Jens och Ola kom in och tog över, eh, så eh, kan man också se att vi tar steg hela tiden. Eh, sen kanske vi inte tar fyra steg på en gång, liksom, men vi förbättrar oss dag för dag. Eh, så, förbättrar oss smått så att vi stannar där istället för att det blir jojo -jo hela tiden. Liksom. Utan vi gör det progressivt. och Jag tror också så länge den, den utvecklingen är där och, och, och du kan se utvecklingen så, så, så tror jag att det stödet och det, om man vill kalla det tålamodet från, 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 från supportrar och så, kommer, kommer finnas där. Och de matcherna som vi har haft under 2024, både träningsmatcher och, och till viss del i cupen också, så kan man se att vi har blivit eller har vi har lagt till fler dimensioner och en annan variation i vårt sätt att spela och blivit tryggare med att ha bollen och kunna skapa chanser och föra matcher på olika sätt. En spelare som imponerat väldigt stort på oss här är Malik som har kommit in och Otrolig spelare. Väldigt rolig att titta på tycker jag. Vad kan du berätta om att, att träna med honom? och så där? Hur stor talang är det egentligen som vi har, få, vi har fått börja bekanta oss med här? Malik, är superfin. Självklart. Och har gjort det. Har imponerat och tagit för sig på ett sätt som, som, har, som har imponerat på oss alla. Det är inte enkelt att komma, komma som 18-åring och, och inte inte kunna ett ord engelska, liksom. inte kunna kommunicera på något sätt. Eh, och är, är ganska lugn och försiktig vid sidan av plan. Men när vi väl är ute på plan och det är träning eller match så är han raka motsatsen. Han liksom. spelar sitt spel, tar för sig, eh, vill vara med, vill kämpa, vill bidra framåt, vill bidra bakåt. Så att, eh, att det bor en, en, en fin fotbollsspelare och en stor potential i, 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 i Malik eh, råder det som helst ingen tvekan om. Vi, eh, vi hade med Ola Larsson i, i fredags och, och pratade lite om, eh, ja, men om truppbygget i stort och, och det som väl samma dag tror jag kommunicerades kring eh, Lars som, som kom in med att han blir borta sex veckor. var väl det som kommunicerades och, och Ola gjorde ingen hemlighet att det är klart att vi behöver kika på den positionen nu. För dig som tränare, nummer nio-positionen, det, det är inte vilken position som helst. Vad, vad tänker du om, om den skadan som har uppstått och, och vad man behöver få in för att kunna vara redo även under våren? Ja, men det är ju tråkigt att vi, äh, att vi har, inte har Lars tillgänglig i nästa period. Jag tycker att han börjar visa, visa det som vi har sett. Äh, vi har skadat honom fullt om i Håbro. Äh, han synker det väldigt bra med sina lagkamrater, äh, mer och mer. Han äh, har gjort äh, ja, mål sist och fått straff också i Uppstarten. Väldigt fin äh, produktivitet på honom, även om han inte har varit fullt tillgänglig. Uh, så, så det är ju något som, uh, som vi, uh, vi, vi... Vi är i en situation nu, i läge nu, där vi är ganska nära, på, nära allsvensk start. Och att uh, vi inte har, har full tillgänglighet på, uh, på, på den positionen är ju inte uh, önskvärt. Så vi, jag vet... Vi, jag önskar att vi har så många spelare tillgängliga som möjligt och att vi har den bredd som Och just nu. Uh, inte ideellt. Jag får jobba med dem vi har och så ger det andra möjligheter för att visa fram och så får Ola och Håkan och andra över mig ta beslut om vad vi ska göra i sådana sån situation. Ett annat nyförvärv som jag hyllade väldigt mycket när ni gjorde klart med honom är Oskar Pettersson som, som imponerade stort i BP i fjol. Där har vi diskuterat lite. Så, okay, men för han har spelat lite till vänster, lite till höger. I BP var han under de två, två åren han var där i slutet nästan alltid ute till höger. Hur, hur tänker du att du, du ska använda OP för att få ut max av honom? Nej, först och främst så ska, så ska vi, så, vi ska se till att få ut max av alla våra spelare. Och om det spelar en spelare på den positionen som är ännu bättre än Oskar Pettersson ja, men så, så är det också bra för föreningen. Man och Santos har varit väldigt, väldigt äh, bra äh, på länge. Äh, och också här i uppstarten. Gjort tre äh, mål och gjort assist. Äh, senast här mot, äh, mot Hammarby. Äh, han en fantastisk match på den positionen. Äh, Sen vet vi om att vi också har äh, Oscar Pettersson. Äh, och det är också det vi vill gärna vill. Ha fler spelare som tävlar på positionerna. Och så är det upp till honom också att visa att han, äh, att han kan bidra. Äh, vi vet att vi vill ha spelare som kan spela på lite fler alltså olika positioner. Så att vi blir mer flexibla äh, när vi har en, en inte så stor äh, trupp. Äh, jag har också sett äh, Oscar Pettersson göra mål från äh, vänstra sidan och från centralt i planen. Där han också får för, för möjlighet för att röra sig in. Äh, så det är inte bara för att han ska stå ute på linjen och vänta på att han får bollen i IFK Göteborg. Ska man jobba lite har, litt, litt mer utan boll med mer intensitet och uh, kanske en lite mer dynamisk uh, spelstil positionellt uh, än han har varit van med. Och det försöker vi att utveckla och sen uh, har vi fortfarande tillgång till uh, han får sitt uh, bästa nivå. Men det förväntar jag att vi uh, får över tid. Djurgården hemma i premiären. Revansch att utkräva, Oskar? Ja. Magisk match, givetvis, för oss alla. Uh, Djurgården på ett, på ett fullsatt gamla. tillbaks på gräs. Förhoppningsvis så skiner både solen och Poseidon. Så att, jättebra. Svårt att önska sig en bättre premiärmatch. Upprepa det ni gjorde mot dem i somras. På hemmaplan ja. På hemmaplan. ja det var varit fint. Mm. Vi ska röra oss vidare. Tio minuter går fort. Ja, Lycka till under säsongen. Tack för att ni kom förbi. Tack så mycket. Tack. Härligt Tapper. Vet vart vi ska nu? Stolta Peking! Nästa kamratförening <laughs> in. Ja. IFK Norrköping i form av Andreas Alm och kanske en snygga spelare. ska vänta får ursäkt även om han är där uppe också. Totte Nyman! <laughs> ja men hej, Totte-utseendet ja, är, är, ju... är i svårslaget. Ja, det är faktiskt... Ja. Peking, strax. peking strax. Ja, men um. vi kan väl prata om Totte Nymans utseende lite <laughs> Ja men det är ju, det är faktiskt när man, när man glider runt här ute och ser alla Spelare och medieansvariga och tränare och sånt, alltså, man hajar ju till. på... För vår monter i övrigt var ganska deppig. Den var inte så utsmyckad, Eller hängde ingen matchröra där och så, men men Totte räcker ju. liksom. Alltså vilken, vilken man. Så är det. Innan vi väntar på någon så kan vi passa på att säga att vi har Tobias-registret med oss den här veckan i Totosvenskan. svenskan Det är det svenska registret för givare av blodstamceller. Det finns, registret finns för att matcha stamcellsgivare med svårt sjuka personer. Och Det är faktiskt människor som drabbas varje dag av allvarliga sjukdomar. Man går in helt enkelt och registrerar sig, så får man hem en liten tops. Så topsar man munnen, plastar in det, skickar tillbaka det. och så kan man i så fall då matcha sig ihop med en person som behöver just dina stamceller. Det här är väldigt fint, väldigt viktigt. Jag har faktiskt varit med i 8-9 år i i Ristet. så jag är väldigt glad över att de är med oss. Um, ungefär 30 hittar ingen match när de blir allvarligt sjuka, så just därför är det viktigt att öka antalet uh, uh, stamcellsgivare. Och Tappar hör nu. Framförallt män mellan 18 och 35 år, vilket är en ganska stor del av svenska lyssnare. Där är behovet väldigt, väldigt stort. Eh, så att gå in på tobiasregistret.se och bli eh, givare redan idag. Man kan faktiskt rädda människors liv. Mm. Det tycker jag. Det är Bra, bara. Gör, mm. gör det bara. Gör det bara. Eh, Andreas Alm, mm. eh, en person som jag också känner till väl sedan hans eh, många år i AIK. Vad, vad är dina känslor hittills av hans tid i Peking? Jag har ju spelat i Peking också, så att ja, har också eh, en relation. Vinnare av supporterpriset på säsongsavslutande galan 2004, va? Ja, du ser. Så att, eh, <laughs> Ett mörkt år annars. <laughs> ja, Gubbar, hur går det då? Med Peking? Eller? Nej, för er. Det det Domsdagsträffen, vad tycker ni om den? Ja, det var lite jobbigt. Har <laughs> ah, varit i baren medan...? Alltså. Ja. Men jag var ju den som fick springa runt och liksom se till att alla lag jag var med på sin osa, tid bara. i början. Mm. Uh, sådär. Och det var ju... Uh, Stressigt såklart. Man uppskattar ju också att ha det här rummet. För du ja. har ju varit mycket ute här och Agge också. Mm. Det är en jäkla kommers här ute. Alltså. Det är ja. mycket som händer på upptaktsträffen. Ja, det, det är väldigt skönt att vi har vårt lilla rum här. Då. Jävla liv där ute. Och också stressigt att få tag i alla. Jag var tvungen att springa in på lunchen och ha någonsin ”Har någon sett Simon Skrab alltså, <laughs> Men jag känner att jag liksom... Kim Hellberg-åldrades under mina timmar här ute. Så att, det, det, är, det är fart och kul. Har vi några skandaler hittills? Det är något, något uppseendeväckande som har sagts. Inte inte nu får du flytta nu på dig. Flytta så. Så, så. Hallå? Eh, välkomna in. Andreas Alm och eh, Hallå. Hallå. Totte Nyman. Tjena Totte, välkommen. Broder. <laughs> hur, hur är läget? Det är bra, hur det är det själva? Det är eh, bra, tycker jag. Lång dag även för oss, kanske ännu längre för... Eh, ni är vana att jobba korta dagar, det är inte vi. Nej, exakt. Vi, <laughs> vi som liksom har jobb, vi är vana vid att eh, ta det mer lugnt. Ja, ja verkligen. att Man går runt och säger inte lunch snart. <laughs> ja, exakt. exakt så. Eh, Ställd fråga till eh, tidigare deltagare, men vad, vad är de vanligaste frågorna ni har fått när ni rör er ute bland eh, journalister? Ja, var ah, okay. är mjukglassmaskinen? Jag ser att era kollegor här har hämtat två koppar. Ah, så, så. Vi, vi står Vem utom? vinner allsvenskan? Ah. Ah, okay. Och svaret på det är? Jag har ju svarat att Malmö är en het kandidat till det. Ah. Där sticker du ut hakan ändå. Ja, ah, det, <här> <här> det är inte likt mig. Men Andreas, jag måste fråga dig. Jag som AIK-are minns ju dig väl från, från tiden i AIK så där, såklart. Men, men du, är väl, du är ju också utbildad journalist, eller? Ja, jag har jobbat som journalist, eh, både kriminalreporter och sportreporter och hela allt. men jag har inte gått Journalisthögskolan. Ah, okay. har... Du, har, du har jobbat som det? Absolut. Har du jag har så... viss utbildning på gymnasial nivå, men det räcker inte långt. Ah, okay. men hur, eh, Efter ett par år i, i Danmark, och så har du liksom... Har du saknat att springa runt och få frågor av Jonas Dahlqvist och, och gänget? Eller hur, ja, hur Danmark det är? har ganska schysst upplägg. De har lång jäkla tid efter matcherna som man kan liksom få lägga ut. De, de går hårt åt den. Verkligen hårt åt den. Hårdare än i Sverige? Uh, ja, på ett annat sätt. Mycket så här mer rakt på. Mer än dansk skalle. Liksom. Mm. Så, så. Uh, och sen, uh, men du får också alltid, alltid tid att, att svara. Uh, här kan det vara lite så här om du står i tv så kan du få en halv fråga så ska du svara axen på 15 sekunder så går den till reklam, men där får du alltid lägga ut texten och det är ganska så långa program, vilket är bra, för det blir också en, en fotbollsdiskussion som som så det utrymmet är, är fint. Jag såg er äh, träningsmatch mot äh, Värnamo nu häromdagen och äh, det var roligt att äh, du själv fick påtalat att nu, nu, nu ska matchen börja så att, äh, jag hinner liksom inte prata mer in, inför matchen. där tyckte jag, så att det, jag fnissade till åt just det där att få 15, 15 sekunder på sig. Äh, så att säga. Det var jag faktiskt som kapade, jag hade kanske <laughs> fått mer. Men det, känd, det känns som så att alla står och kollar på, ska vi spela eller? Så, så, och jag liksom bara, så har man något smart svar så nej fan. Låt folk spela fotboll istället. Men eh, vart eh, känner du då, Andreas, efter eh, första tiden här nu då, i, i, i Peking och tillbaka i svensk fotboll, ett, ett cupspel där ni ändå eh, står upp bra mot ett extremt skickligt Malmö för länge? Du är vart... den första som säger det. Ja, är det så? Ja. Det var inte, våran ganska nej, samlade... Var vi var ganska eniga om det, att ni ändå står upp bra och relativt länge. Även om jag Malmö... hävdade väl att vi, vi säger nu som vi är supportrar här, då, men att vi kommer vara det enda laget i Sverige som håller lika i 72 minuter borta mot Malmö i år. Det var min, ja, det var min ingång på tappar det, var Tapper har slagit sig de... väldigt hårt för bröstet kring det. <laughs> ja. Att åka ner dit ni då, och håll lika i 72 minuter. Nej, men vart, vart känner du att ni står? Vi, blev, vi, blev, vi förlorade bollen mycket centralt och de fick, ett, de fick bollen på ställen där vi inte önskade i andra halvlek. På så, så sätt så var det ju ett, ett, ett övertag. Sen var det ju väldigt få stora chanser för dem fram tills att Anton får två händer i ryggen och det, det ska vara frispark till oss och de får 2-1. Det är klart, 2-1 i 72 mot, mot Malmö borta. Det är, klart, det är svårt att ta sig ur det. och Då måste vi så framåt, och så, ja, då öppnas det upp. på ett annat sätt. Vi står ungefär där, tror jag. Att det är där vi står. Ett utropstecken för mig i cup och försäsong har varit Max Watson. Jag som följt IFK nära hela mitt liv hävdar att det är en av de bättre försvarsspelarna jag har sett i IFK på länge och att försvaret på något sätt har hjälpt väldigt mycket av att få in den typen av spelare. Håller ni med om att Max kommer vara en nyckel för IFK Norrköping i eh, Ja, det tror jag absolut. Eh, han har kommit in på väldigt bra sätt både i gruppen och på planen. Eh, sen som vi snackade lite tidigare om, vi har ju tränat väldigt mycket försvarsspel nu på försäsongen och få in en av Max kaliber, det, det gör det inte sämre heller. Så han har varit en ledare där bak som har hjälpt många. Jag Va? förstår det, det är det andra gången som jag har tagit tränat mycket försvarsspel på Vi har spelat väldigt mycket 11 mot 11. kan vi hålla med om det? Det kan vi hålla med om. Ja, du har ditt, ditt lag har inte haft bollen så mycket? Men vi har vunnit. <laughs> <Okay>. <laughs> Men vad, vad känner du då, Totte? Skillnaden nu när Andreas har kommit in och de, de säsongerna som har varit, först med, med, med Rickard och sen med, med Glenn framförallt. Vad, vad är de stora skillnaderna hittills under Andreas ledning? Jag skulle säga att tydligheten eh, är det största, skulle jag säga. nu, på, nu till en början. Eh, tydligheten och filosofin hur vi ska spela och hur vi ska försvara egentligen. Och jag tycker att den stabila grunden vi har fått och den vi har tränat på har satt sig väldigt snabbt. Eh, som jag nämnt innan också, innan Sen är det klart att vi har steg att ta fortfarande, men början nu tycker jag, tycker jag har varit väldigt bra. Fått en, eh, en lekkamrat där uppe i form av Tim Pritsa som gjorde fint mål direkt mot Malmö och gjorde väl mål i träningsmatchen nu i helgen också. som var. Eh, Vad känner du, dina intryck av honom? så här, kort tid? Nej, jättebra. En spelare som absolut kommer tillföra mycket för oss. Så väldigt positiv till honom och egentligen positiv till alla nyförvärv som har kommit in. Jag tror alla, alla kommer göra avtryck på sitt sätt. Det här vet inte jag, om, som supporter pratar man alltid om prestationer eller resultat på försäsong. Men är det viktigt att vinna mot Gefle nu i sista matchen? För det har inte varit så mycket vinster än på försäsongen. Vilka mötte vi i genrepet förra året? Kommer du ihåg det? Nej. Då är det inte så viktigt, tror jag. <laughs> nu känner jag igen Andreas svar! Ja. Mm. Det är klart att vi vill vinna. För oss är det viktigt. Man får en känsla, men alla vet hur det där funkar. Och så finns den där klyschan, eller sanningen, om att ett, ett bra, dåligt genrep ger ett bla och så vidare. Så att det är klart att en, det är ingenting som, det, en dålig prestation kommer inte att göra oss bättre. Mm. Det tror jag inte. Jag tror inte att vi kommer att få en sån relevanslust på en dålig prestation mot i och sen plötsligt vinna på grund av det mot Malmö. Men, det är också, det beror på vad som är... Det är som mot Värnamo, det var inte en perfekt insats. Men det var vissa saker som vi ändå tyckte att vi träffade rätt på. Som att det där, om vi kan göra det där, så, det där ger oss någonting framöver. Så att man får väl lyxa till det med att liksom, man kan plocka russinen lite grann i ett sånt sån genrep i alla fall. Mm. Så att, ja, vi vill vinna den matchen och vi vill göra en jättebra prestation. Om det inte blir så, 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 så tror jag att vi kommer redo mot Malmö ändå. Vad, för att det har vi pratat om med dig som IFK-supporter i, i Svenska ganska många gånger. Att det varit Ja, men kanske i fjol framför framförallt, men att det har varit ett år där man har känt lite grann som Norrköpingssupporter. Du får såklart rätta mig om jag har fel, men att det har varit lite så här. Äh, lite axelryckningssäsonger, lite mellanmjölk. Det har inte liksom hänt så mycket, det har inte gjort så mycket med än. Eh, Du som också brinner väldigt mycket för, för den här klubben, Totte. Vad, vad tycker du talar för att det blir en säsong som, äh, ja, men vad ska man säga, kan, kan känna mer kring och, och kan liksom känna att fan, vi är på rätt väg nu? Nej, egentligen tycker jag väl, som du kanske tappar har känt också, att du har haft den här känslan att det är någonting på gång. Mm. För Det vet jag många säger och det, den känslan har vi i truppen också. Sen så säger Det har varit lite säsonger och år nu, Det har varit lite upp och ner. Men på ett sätt av naturliga skäl också. Det har varit stor ruljans, både ledare och spelare. Och Kontinuiteten har något sätt saknats. Men den känslan vi har nu tycker jag är bra. Sen kan man inte säga exakt vad som kommer hända, säsongen, men vi går in med en, med en god känsla. Det gör vi. gör för mig skulle jag säga också att jag tror att en grej har varit att det inte har kommit upp så mycket egna nya unga killar och allt det här. Och det känns som att det är mycket mer på gång i år. Och bara en sån grej som att få se Dinosaliovic, som är en av våra spelare, spela fotboll och, och komma från egna led. Och, och liksom, Det inte bara är in, invärvade 29-åringar utan liksom egna killar också. Det tror jag gör jättemycket skillnad för oss som supportrar. Hur, hur ser du på det som själv har varit en sån spelare? Och som... Det är ju på, på många sätt liksom ett IFK som du har varit så synonym med de senaste åren. Att det faktiskt kommer lite fler e egna killar upp igen som man får se lite träningsmatcher, lite cup och förhoppningsvis lite allsvenskan också. Nej, jag håller med dig helt. Och det är väl egentligen det många egentligen har väntat på lite också. Sen nu har vi ganska många som har varit med. E en generation som är otroligt duktiga. E jag tänkte se nu Axel Brunner, var är han? 15? Han fyllde 16. Nej, men liksom inte för sätta press på honom på något Med generationen som kommer så finns det väldigt duktiga fotbollsspelare som absolut har mycket kvar att lära, men som har, som har en grund och kan vara med och bidra på träningarna. Och Det är fantastiskt att se. Och Som supporter och spelare i Norrköping så älskar jag det, att det kommer spelare från egna vi är många klubbar. Alla klubbar säger på scenen idag att de ska bli bättre än i fjol. Och för oss betyder det då bättre än i fjol, då är det är vi garanterat på över halvan och så vidare. Men det är också det där... Ja, på vägen, när man vill bli det, hur gör man då när det blir två förluster? Alltså för att det inte ska bli en sån där säsong som bara som blir som ja, axelryckning, som du uttryckte det. Det tror jag också är viktigt, den, den mentala uthålligheten innan det går lite emot. För att vi, vi vet att vi kommer förlora minst en fotbollsmatch säkert under, under säsongen. Det kommer att hända. Hur, hur gör vi då? Hur utmanar det det som har hänt de senaste säsongerna? Är det, för att det kommer vara de som säger att ja, nu är det precis samma som förra året. Ja, nu är det nu igen. Det, det, den, det, det är omöjligt att inte ha, att höra det då. Och hur gör vi med den? Hur, liksom, kanaliserar vi det till att, att bli en seger därefter? Hur du har haft ett par skickliga anfallare i, under dig som, som tränar genom åren i, i flera klubbar. Hur högt håller du han bredvid nu? Uh, nej, men vi, det är jag har ju varit på andra sidan när, när, när Totte har varit i motståndarlaget så det är klart att det är svåra förberedelser att, att, att möta honom. Det är lite skönare att kunna planera runt liksom, det som sker. Sen tycker vi att vi ska rama in honom så att han liksom, har fler runt sig också som, jag ska inte säga avlasta, men tar uppmärksamhet i alla fall så att han ännu mera får göra sin grej. För att det är klart, om, om det bara blir, blir Totte så det, liksom, okay, då blir det lite lättare för motståndaren på många sätt. Jag tror också att han har ännu mer potential i sig i, i att som kombinera med andra. Så när folk handlar nära och så blir det ännu mer rörelse. Och jag tror också att han eh, känner sig vid liv mera när det händer. På jag gissar, men... Jag vet att äh, du är väldigt bekväm med att prata om dig själv så här mycket. Äh, så att, äh, men jag tänker att vi kan väl ändå avsluta med frågan, för vi slår fast att du nu äh, ganska tydligt är allsvenskans snyggaste spelare. Känner du att du kan bära den? Nej, det känner jag inte tyvärr. Oscar Wendt blev frustrerad när jag sa det innan. Alltså. Att nu tar vi ut Oscar Wendt, tar in allsvenskans snyggaste spelare. Vad fan Vad menar du? Äh, hur många mål gör du i år? Det får bli avslutande frågan. Det blir avslutande fråga. Nej, men som anfallare, du vill alltid göra mål och hjälpa laget. Men lite som jag funkar så vill jag hjälpa laget på alla sätt också. Och vad det innebär, det, det är att vinna fotbollsmatcher och utveckla spelare. Hur många snygga mål gör du då? Det blir inte så många snygga. Du förstod inte Jag försökte liksom minnas hur många snygga han gjort, det. jag kom nästan inte på. <laughs> Ett! Väsby hemma superett. Ja, 2010. Det är är det så alla mina mål är snygga för jag är snygg. <laughs> ja, du får sikta på två i år. <laughs> <laughs> Stort tack för att ni kom förbi och lycka till! Tack själva! fint! Tack. Uh, härligt Aper! Mm. Lite ja, en pekingpuls för dig nu eller? Ja men det känns som att uh, man, uh, man det, Förra året hade vi med Glenn Riddersholm och sådär. Och då är man ju mer på spänn och lite rädd kanske när man, när man snackar. Men uh, nu, nu känner man sig lite mer... Det känns lite mer avslappnat. Ja, vi, <laughs> jag, ska så. Göra, alltså, jag ska gå på muggen, så att svanen hoppar in igen. Vi ligger efter i <laughs> schemat också va? Vi väntar ju värnamo. Oj, vi har värnet. Han är så fräddig. Tjena Tapper! Tjena. Är du lite stissig nu när du sitter nära Totte eller? Ja men man, det, det rinner ju till lite vid alla möjliga håll och kanter va. <laughs> Blev eh, spången stressad av att återse Andreas Alm? Ja men man så, han såg lite rädd ut faktiskt. Alltså jag var framförallt så, jag fiskade ju lite efter det. Mm. Att liksom hans journalistik bakgrund och sådär. Och mm. tänkte jag att håll det enkelt nu så att han inte blir sådär... Utveckla, vad menar du med det? Om man ställer en fråga om spelet eller du vet sådär. Jag, i jag vår... såg ju att eh, Peking var på väg in och tänkte byta av spången. Men kände att han ska få möta Andreas Alm. <laughs> Ett test! Jag känner att jag klarade det. Ja, eh, vi får se. Vi får Min se. kollega i vår IFK-podd vi gör fick ju 10 minuter med Alm på träningslägret. Och då gjorde han ju misstaget att ställa äh, frågan “Hur ser ditt IFK ut?” och Andreas svarade Det är inte mitt IFK?”. Är det, mi är det mitt IFK? <laughs> alltså du vet sådär. Så att han, är ju, han är ju svår på ah, vissa sätt. Men, äh, på han hugget. är på hugget, men, på hugget. Jag mötte honom också på vägen ut här. Mm. Äh, fick jag höra skojaren. <laughs> Tjena! Tjena! Kom och slå dig ner! Kom och slå dig ner! Vi pumpar på live här. Vi har gjort det sedan klockan ett. Bara står det ner. Vi har inte gjort några intervjuer, så... Nej ni är inte så på frågor och sådär. jag tog en bulle precis bara för jag skulle bygga upp stämningen lite. har du din tränare? Han har kastat in handduken, eller? då, Han fastnar inte riktigt? Nej, men det är mer att han gillar att ta bilder. Okej, okej. Hur mår du? Jättebra! Verkligen! Vad tycker du om sådana här dagar? Jag tycker det är kul, alltså. Men det här är ju det roligaste, att få vara med i lite poddar och grejer. Eller hur? Ja. Enkätfrågorna den här. kunde vi ju skippa. <laughs> Vilka frågor? Enkätfrågorna. Ah, lite halvlökigt. Ah, lite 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 halvlökigt. Så. Men det här är trevligt. Eh, ja, bra, bra. Välkommen, Anis. Också. Tack så mycket. Hur mår du? Bra, tack. Hur är det med Jo Toppen. Man är lite mör i plåten efter ett långt derby igår och en lång sändning idag. Men man ska inte klaga. Jag förstår lite. Eh, vad har varit mest intressant under dagen? Ja, det har varit väldigt mycket intryck här tycker jag, och väldigt mycket tycker jag är, in är intressant. Uh, men att få, träffa, att få träffa gamla kollegor och nya kollegor och träffa, uh, träffa media som, som, som man uh, inte fått fått uh, bild av vilka personerna är också. Uh, trevligt här. Vad, eller vart känner ni att ni är just nu? Det vart inget uh, ingen slutspel för er i kuppen efter en sur torsk i Sista matchen där mot Halmstad, vad har ni gjort sedan dess, var ni? Uh, har, uh, sen dess och uh, vart befinner ni er? Vi har sedan dess varit uh, lite lediga. Sen har vi tränat på väldigt hårt uh, och spelat en träningsmatch mot uh, Norrköping. Uh, och nu har vi en träningsvecka uh, och mitt i veckan har vi uh, match mot Utsikten som är vårt uh, genrep. Uh, sen är det lite ledighet igen och sedan har vi en, en uh, träningsvecka till innan uh, seriestarten. Så. Där är vi. Jag vänder mig till Freddy. Vad har varit skillnaderna under försäsongen? här nu? För Det har varit två raka allsvenska säsonger med Kim Hellberg. Vi har fått lära oss av Enes, som ju är sportchef, att ni är ganska lika i er liksom, tränarstil. Du har gått bakom Kim ett tag nu. Men har det varit några skillnader från spelarperspektiv med tränarbytet? Fördelen är att det är väldigt mycket som är... Så. <laughs> det är väldigt mycket som är väldigt likt, vilket är positivt. för Vi spelade en bra fotboll förra året och året dessförinnan och det ser väldigt likt ut i år med Anna som var med förra året men också Kim och Verran som har kommit in det är ju två jätteduktiga ledare. Och så det känns väldigt spännande. Hur, hur känner man i din roll som kommer in och tar över efter någon som har Gjort det väldigt bra, blivit väldigt uppsnackad och gått vidare till, all respekt till Värnamo, men en större klubb. Så, så känner man, liksom, hur känner du med pressen som, som kommer att vara efterträdare? Ja, framförallt känner jag en stolthet över att få vara huvudtränare för uh, IFK Värnamo. Uh, och ett kvitto på att man själv har gjort uh, en del bra saker under uh, sin karriär hittills som får det här uh, förtroendet. Uh, och sen, uh, tycker jag att, att det var inspirerande att uh, få bygga vidare på det här som har skapats uh, i uh, IFK Värnamo. Så. så det, det, det är en, en otrolig möjlighet. Medias förväntningar är ju nu baserade bara på att Kim Hellberg var gud och har lämnat och därför tippar ju många er lågt och Det var väl trettonde plats va? i, mm. i snitt. Yeah. Uh, är det en lite skön grej att få för att jag känner ju, jag håller på IFK Norrköping och vet ju att du och Kim har jobbat nära varandra och liksom kommer från samma skola lite sådär. Det är väl också att du bara går in och fortsätter liksom på det ni har jobbat ihop med, med innan. Men nu har du helt plötsligt inga förväntningar på dig alls. Är inte det lite skönt? Alltså, för förväntningar har man ju på sig själv alltid, att uh, utveckla som tränare och att utveckla sina spelare och ett uh, sätt uh, att spela fotboll på som är uh, väldigt offensivt lagd och väldigt Komplext. Så, så, utifrån det vinna matcher här. Sen är det viktigaste för oss att, att etablera oss i allsvenskan och, och över tid ha många säsonger i allsvenskan och, och stabilisera oss där. Sen om vilken positionering det blir, självklart. Man vill vinna så många matcher som möjligt och komma så högt upp som möjligt. Men eh, det viktigaste är att vi blir ett etablerat hallslag. Hur känner du att ni har ersatt, för ni har ju tappat en eh, viktig, viktig mittback i form av eh, Viktor Eriksson. Och ni har mm. också tappat eh, Oskar Johansson som valde att följa med eh, Kim till eh, Bayern. Hur känner ni att ni har ersatt de ändå två bärande spelarna? Mm. Vi har varit väldigt tidiga där, vi NS, NS, äh, twin, äh, eller -twin äh, tillsammans med hennes äh, Kalle äh, Johansson förra året, bland annat. Äh, vi har tagit in Emin Hasic, vi har tagit in Johan Rapp, Koto. Alla väldigt intressanta spelare och, och som kommer växa in i vårt sätt att spela och som kommer få, få en, en, tror jag en utveckling och, och bli väldigt bra spelare för, för vårt roll. Bland jättemånga andra redan duktiga som Jag Ja, bland annat en alltså, som sitter bredvid dig. Hur, hur känner du liksom, i omklädningsrummet? och så där, har det är det samma gäng som det var eller känner man av när det lämnar ändå liksom bärande nyckelspelare? Känner man att det blir någon förändring i omklädningsrummet, eller? Ja, men Så blir det ju alltid, men det hör ju till också. Och det här med backa till frågan på media David så är jag ju van vid att vi alltid tippas långt ner. Så det har jag inte med att göra vilken tränare vi har utan det är bara att vi är i Värnamo. Och förändringar kommer det vara och förändringar kommer bli framåt också. Så vi har behållit det, det vi har varit väldigt bra på i omklädningsrummet. Jag tycker det är ganska likt som det såg ut förra året med att vi har tagit in ny energi i form av spelare som Anna redan har nämnt och, och, och kryddat det med några till. Så. Vilka, liksom, för det gissar jag ändå finns, ni ändå två olika personer och personligheter och tränare och även om ni har, du och Kim tänker ganska lika gällande fotboll så är det ändå numera du som bossar för laget. Vilka förändringar kommer man att kunna se på att det är numera är Anes IFK Värnamo kontra det vi lärde känna under Kim. Mm. Uh, i, I spelet så kommer väldigt uh, mycket vara sig likt. Uh, vi vill stå för en offensiv fotboll och uh, spela så mycket som möjligt på motståndarens planhalva och ta tillbaka bollen så snabbt som möjligt. Uh, de skillnaderna uh, som, som vi kan komma att se, uh, som kommer att bli påtagliga, är i vissa stunder lite mer direkta. Uh, och att uh, i det i det låga försvarsspelet, eh, ännu mer kompakt än vad vi var förra, förra året. Det tror jag kommer vara de på största skillnaderna. Sen finns det ju mycket andra skillnader också. I Lite hur vi tränar och, och periodiseringen där och nyanser i spelet. Men de två kommer vara de två största. Till en nötfråga kanske, men vi har ju lärt känna ett Värnamo som har gjort två snarlika säsonger. Nämligen vårsäsongen har det gått lite tyngre, man har legat i botten och sen så har man under hösten varit ett av seriens bästa lag om vi räknar typ från omgång 15 till slutet. Hur ska ni göra för att räta ut det där och börja säsongen så som ni avslutade den? bra fråga. Men viktigt är att, att få en bra start där. Och som vi såg i höstas när vi när vi började vinna och fick igång vissa spelare då rullade det vidare. Så jag tror att i år blir att, att få, få en, en bättre start än vad vi har haft föregående år. Har ni lärt er eller dragit några slutsatser av saker ni gjorde vid den här tidpunkten på året som kanske ledde till att det tog lite längre tid och skruvat på det? Eller hur gör man? För det är lätt att bara säga att att vi ska starta bättre. Mm, det, det, det är ju li, lite, lite egna vägar som, som vi har diskuterat äh, i, i äh, ledarstaben. Hur vi ska kunna gå tillväga för att äh, nå dit. Och En del är att kunna äh, nå en formtoppning betydligt äh, tidigare. Och se att spelarna är, är ännu fräschare kanske till, till äh, starten av, av serien. Hitta den balansen nu när man har haft en tung och tränat mycket under försäsongen att, att vara skickliga i att trappa ner precis innan serien startar för att kunna maxa ännu mer de första matcherna. Fredrik, vilka spelare, nya, har stuckit ut för dig? Jag tycker att i stort sett allihopa har kommit in och tillfört extremt mycket. Vi har fått in väldigt bra mittbackar. som i, i, Vi snodde ju två från Landskrona. Eller och är ju Malmö-spelare som vi har lånat. Men De spelar ihop där och ser, ser jättefina ut och kommer konkurrera bra på de positionerna. Eh, så eh, det, finns, det finns någon cykeln. Vad eh, har vi för status på Finvedsvallen? För en förklaring till att det kanske gick lite kämpigare under våren var ju att ni fick bara spela på bortaplan. Ja, eh, vi hade väl ändå ganska bra sportsliga resultat eh, trots att vi inte fick spela på <coughs> vår hemmaplan. Men, eh, den sägs vara lite bättre, sen var det är eh, oklart. Vi är inte där än. Så kanske om omgång fem kan ja, vi kika men på, på hemmaplan. Nej, men vi har ju, första matchen är ju borta på vår hemmaplan, Då Borås Arena. Så det är väl passande, <laughs> tänker jag. <laughs> då så. Då så. Ja. Eh, härligt, härligt. Eh, hörni, ni ska få chilla vidare. Ert schema är lika späckat som vårt. Vi har Sirius kvar. Spännande ju. Mm. Mm. Eh, tack för att ni kikade förbi. Tack så jättemycket. Eh, lycka till och kör ja. hårt. Eh, tapper. Mm. Du har varit här när jag har varit borta. Hur har det varit? Ja men trevligt. Jag känner att... Eh, Blåvitt blå, landade jag lite snett med när jag sa att de hade en dålig höst. Det vägrar de erkänna. Eh, Just det. Men de avslutade väl ändå med att vinna en av de senaste sju? Ah, sista jag sju. Ja, jag tror det. Men, jag tror det. Eh, så så det, där var det lite kämpigt. Annars har det varit trevligt. Ja, fan vad fint. Här får ni uh, slå ner. Här kommer ja, Christian Mattiasson. Där. Här kommer Stensson. De tar varvet runt och hälsar på folk. Välklätt är det. När gubbarna tar plats. Tjena, tjena! Ja, gubbarna, det är jag det ja, visst, vänta, här! Javisst, akta sladden här nu. Annars dör live Välkommen, välkommen! Hej och välkommen! Kul, kul. Slå er ner, slå er ner. Den stökigaste entrén hittills. Ja, definitivt den stökigaste entrén eh, hittills får vi lov att säga. slutet av dagen. Ja, och jag menar ni är sist ut så det är väl lika bra att vi stökar ja, ja, till exakt. det. Eh, hur mår ni? Lång dag har det varit? Mm. Mår bra. Ja, men jag mår jättebra också. Det har varit kul. Jag gillar att göra media men lite för långt. Det alltså känns som lite skolbänksaktigt. Ah, Okej, okay. mm. det gillar du inte. Ah. Ah, jag, gjorde ett, jag gjorde ett år på universitetet. Hur gick det då? Eh, under pandemiåret så det ah. var mycket fiffel. Ja, ah, då räknas det <laughs> nästan inte. <laughs> eh, hörrni, vad, jag missade det mediala tipset. Vart eh, tippar eh, journalistpacket att ni landar? Var, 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 var någonstans tror du att de tippar oss? Uff. Åtta. Åtta? Mm. Ja, det är bra, du var bättre än dem i alla fall. Ja, jag har ju koll på er. Tolva. Tolva? Ja, alltså, Måste de, lite, nej, de gjorde oss upprörda. Ja. Använder ni det som tändvätska då eller? Eh, nej, får vi får väl visa att de har fel. Jag tror väl att en stor anledning till att ni tippas där är väl att folk tänker att Vessam och Tashreek har försvunnit. De gjorde mycket poäng för er i fjol. Hur ersätter man sådana spelare? Nej, man tar in nya spelare som ska ta hand om de grejerna. och försöker sätta dem i vårt system så fort som möjligt. Jag menar, West Ham fanns ju inte innan sommaren och Tesh var ju inte den spelaren innan sommaren heller. Så att när man väl hittar de komponenterna så blir det väl bra. Hur trygga skulle du säga, Stenson att ni Nej. är i gruppen med att ni har tappat den typen av spelare in? Har nya kommit och sådär? Vad, vad känner du i omklädningsrummet och pulsen bland grabbarna? Är? Men alltså jag tror att det var ganska väntat för, för många, för media, för oss spelare, för tränarna, att de skulle lämna. Så vi var väl förberedda på det och det gör det ju enklare för, för oss att känna att det liksom är okej. Okay. Sen så har ju Sirius visat att de kan ta in bra spelare och ha ett bra rekryteringsteam. Så, så på den biten känns det ju väldigt bra. Vi har faktiskt fått in fler spelare än vad vi har tappat. Och jag, Tror att, eller jag tror att många glömmer bort den kanske viktigaste spelaren. För mig är Juri De Camps som också har lämnat. Eh, som var en av seriens mest underskattade spelare. Jag är mycket liksom, i mörkret. Eh, så ja, det är svåra spelare att, att tappa. Men, eh, men vi har ett spännande lag på gång. Är det, eller kan det vara frustrerande, Christer, när du, har, när du känner att ni gör en så pass stark höst? Att det liksom flyter på. Ni klättrar och ni radar upp segrar. Och sen kommer vintern, säsongen är slut och så blir det inte riktigt börja om på nytt. Men du förstår vad jag menar med att det tappas två offensiva, det tappas en mittfältskugge och så blir det lite grann. Här får vi börja om igen. Ja, men det var inte så oväntat utifrån de resultaten och de framgångarna de spelarna hade. Och vi vet att vi är en säljande klubb. Så länge inte vi säljer inom allsvenskan. Det har vi varit väldigt tydliga med. Så att, och nu hittade vi rätt. Rätt pengar eh, för föreningen och vi kunde bygga vidare. Så att, eh, jag var glad att vi bara sålde två, och inte sålde fyra. Eh, för det blir ändå att vi har en stabilitet i gruppen som, som vi kunde leva vidare på. Vad har ni jobbat med den här vintern? då? För att det, var, det var ju en, en säsong i fjol som verkligen går att dela på <hör> två. lite grann. En, en vår där det gick tyngre resultatmässigt och en höst där det gick väldigt mycket bättre. Vad har man jobbat på här under vintern för att startsträckan inte ska bli lika kämpig och lång? Nej, men vi börjar ju på alltså, en högre grund från början. Alltså, det, är, det är rätt skönt. Ledarna är kvar. Eh, några, några spelare kom in tidigt. Eh, fortsätta på det sättet vi spelar fotboll. Eh, se till att bli ännu tryggare i det. Eh, tyvärr hade vi en hel del långtidsskador. En hel del operationer som vi gjorde i slutet av säsongen som fortfarande har hämmat oss lite grann. Men, men vi kunde fortsätta bygga vidare på det sättet vi vill spela på. Och, och kanske bli ännu tryggare i det sättet. Och du som har varit med här nu Stenson, när de här spelarna har kommit och gått och det har kommit nya. Utifrån sett upplever man det ju nu som att i och med de här försäljningarna så kommer de nya spelarna lite grann från en annan hylla än vad de andra kom ifrån. Om inte annat så genom de mediala uppgifterna gällande prislappen på spelarna så kan man väl också lista ut lite grann att okej, okay, Sirius har nu tagit ett steg från där man var till där man är nu. Märker du av det också på de nya <coughs> gubbarna som kommer in? att Okej, okay, de här är... Ännu lite bättre än de vi kanske plockade förut? Ja, ehm, alltså det är svårt att jämföra om, om de är bättre än vad, vad Wes och Juri var när de kom. I och med att de gjorde sån direkt impact eh, på laget och, och i poäng, poängproduktion. Eh, sen så klart man märker på träningarna. Alltså Leo Valta var, det sägs att han kostade typ 10 millar. Eh, och alltså killen är i klass. Han försvann ju nu till till Finlands u eh, och du märker direkt på honom att han kan spela fotboll och, och Noel som, som de flesta vet är en jättebra spelare. Sen så har vi tagit in två ytterligare i, i Michael Martin och Jussi Salech som, som också kommer bli jättefina. Så att, eh, jag är spänd på, på hur det kommer att gå. Christer, vilket ansvar har För vi har ju lärt oss ett Sirius som jobbar ganska metodiskt oavsett om det har varit du som har varit tränare eller om det har varit Bäckström eller Rydström. Det har ju varit ett par år nu när man har byggt upp någonting där det, man gör lite grann enligt mallen. Att det kommer ungt och lite billigare och så ska man förädla det och samtidigt göra resultat och sånt. Men vilket ansvar skulle du säga att spelare som ja, men David Mitom Nilsson, Stensson, vilket ansvar har de och hur stort ansvar ger du dem? i alltihop ni pysslar med egentligen? Vi börjar med att jag ger dem väldigt mycket. Alltså de, de är en bärande del i, i omklädningsrummet och har väldigt stort mandat att, att uttrycka sig och säga saker. Eh, och Det är viktigt, för att förra året så var vi yngst i allsvenskan. När vi tittar och summerar antal spelminuter och alltihopa så var vi yngst. Och vi är nog ännu yngre i år. Så de kommer få en ännu viktigare roll i omklädningsrummet eh, när vi inte är där inne. Att kunna leda dem och Göra rätt saker, att vara förberedd till träning och match varje vecka och inte, inte bara då och då när de känner för det. Utan där har de ett stort ansvar. Hur ska du då göra för att städa bort liksom, även små skönhetsfel på de här spelarna, exempelvis gula kort? Tittar jag på Stensson här. Det är ett par för mycket, är det inte? Äh, ja, men nej. Jag tycker det är tråkigt, alltså, jag tycker det är tråkigt att, ni, att ni tar det, för att en del behöver ta dem. och Han är på den positionen att han får städa upp när de andra inte gör sitt jobb framför. Och då får han ta någon. Sen, sen får vi andra också bli lite tuffare och kanske dela ut de korten till övriga i så fall. Jag ska säga att ni är svårpsykade. Jag stod ju på bortastå IFK, när IFK och Norrköping besökte er i cupen och jag försökte ändå vrålsyka ut Mitov och Kastegren, mina gamla eh, adepter. Så att säga. Men det, det gick liksom inte rubba dem riktigt. Inte? Nej. Totta hade ju grän i fickan hela matchen. Jo, jo, men det var ju för det så bra. Ja. Men jag känner att mina vrål åt de inte bet riktigt. Ja, men Mita var ju klippt till tofsen bara för dig. Ja. Alltså, du har ju sagt klippt tofsen nu hur länge som helst. Så att, Du fick väl äntligen bukt på den. Ja. Det gillar nog alla. Mm. Bra. så svårsykade på en högre nivå och allt sånt. Alltså, känner man när man är i Sirius just nu, för vi har också märkt ett uppsving supportmässigt. det har tillkommit en ny arena och så där... Alltså, hur är det att vara i klubben när man, i alla fall utifrån, sett känner av att så här, det här är en klubb som verkligen är på frammarsch? Och vi pratar ändå om, alltså, potentialen i klubben, det är trots allt Sveriges fjärde största stad. Alltså, beskriv själva, hur det är det att vara i den när man känner att det, det växer och går åt rätt håll, och, och ganska fort också? Uh, nej men, alltså jag tycker man märker det bara på åldersspannet på, på läktaren. Uh, alltså Sirius har ju jobbat ett tag nu med att, med att få in yng den yngre generationen uh, på Studenternas och, och det märks verkligen och att inte de går till, till några av Stockholmslagen istället. Uh, och sen så, såklart, har vi den hösten som vi har och, och <hör> resultatraden är som den är, då kommer ju fler på matcherna. Alla är ju någonstans, utom på Friends kanske. Mm. Så att, och det var en hyllning. Mm. Men nej, alltså jag älskar ju att spela i Sirius. Jag älskar att, att spela den fotbollen som vi gör och jobba under de här tränarna och, och ha en filosofi som, som jag kan gå i god för. Och sen så kan vi bara fortsätta bygga på en stabilitet och, och få en bra start så, så tror jag absolut att vi kan komma topp åtta. Är topp åtta en liksom uttalad målsättning från klubben? Är det där ni känner att det är här, absolut? Mm, alltså, det är väl snarare så att vi ska gå framåt varje år. Och eftersom vi blev åtta förra året kan vi inte backa för att vi ska bli lägre än åtta. Utan vi ska upp där och kampas lite grann. Och vi tar andelar. Jag tycker att vi, vi gör rätt saker. Jag tycker att hela föreningen gör rätt saker. Jag menar, vi kan sälja spelare för dyra pengar som vi inte har gjort tidigare på ett helt annat sätt. Och för varje försäljning vi gör, desto mer pengar kan vi ta i nästa del. Och vi kan också köpa in lite dyrare spelare också om vi behöver göra det. Men eh, vi visar en god attityd och, och vi vill nog hävda oss ordentligt i Allsvenskan. Hur pass tajt är ditt samarbete med Ederström som man ju liksom varit lite grann nu, fått en lite framskjuten roll i. Mm. just Jag vet inte om han Är, är det sportchef han är på pappret? Eller vad, vad är det? Jo, han är, han är ju min chef. Ah, exakt. Det, så att men, han, men hur, äh... hur pass inblandad är du i liksom rekrytering och försäljnings och, och det arbetet? Jag får väl väldigt mycket information och får tycka till om spelare som är på väg in och Sen tar ju de beslutet, givetvis. Det är ju samma sak med försäljning. Jag menar, är det tillräckligt bra betalt som, som det har varit i de här tillfällena, som de tycker, då är det styrelsen som tar det beslutet eh, utifrån vad Jonathan och Christer har då tagit fram. Då vill jag fråga, eftersom det varit lite snackis i UNT, som också Sportbladet väl på häromdagen, men blir det något nytt, nytt kontrakt för David Mitov Nilsson? då? Vad tycker du till om där? Jag har väl en hel del att säga till om det också, och har väl mina, mina åsikter. Sen så får föreningen diskutera det med Mitov och den, den hålls väl på nu för tillfället. Det var ett politiskt svar alltså. <laughs> det var vad fan ska jag svara då? Alltså, ja, Säg vad du tycker. Vill du ha ska, faran om nästa år eller inte? Ja, han är en bra målvakt, <laughs> definitivt. Han är en av Allsångs bästa <laughs> målvakter. <laughs> så svårt, ja. Du har ju gärna kvar honom också. Ja, ja, herregud. Alltså fundamental med teambuilding kan jag tänka mig också. Ja, men han är jättebra i omklädningsrummet och vi behöver... Även utanför omklädningsrummet. Och då ja. menar jag inte planen. Och ja, nu har han klippt sig som också. Eller? Nej, det behöver inte nödvändigtvis vara. Jag menar att det är en bra kille. <laughs> ja, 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 ja. Inte bara i fotbollsmässiga sammanhang. <laughs> Nej, absolut. På uh, tal om politiskt korrekt. Ja. <laughs> Nej men alltså, om vi tar det i fotbollsmässiga då så, så tror jag att den rutinen som han besitter är, är extremt viktig, eh, både i ett omklädningsrum men framförallt ute på planen. Eh, och alltså, eftersom vi är så pass unga som vi är, nu är inte jag purung men resterande i, i truppen är ganska unga, så, så tror jag att, att det behövs. Man kan inte bygga ett lag runt 22-åringar oavsett hur, hur bra de är. Eh, en sista grej då. Jag har ju stuckit ut hakan och lämnat rejäl garanti på era nya anfallare. Eh, hur bra är han? Vem av dem? Josef. Mm. Eh, han är jävligt stor. Eh, <laughs> det är han. Det var, är han bra då? Alltså, jag har sett stora spelare för. Ja, alltså, jag, jag har inte varit med supermycket på träningarna, men eh, han kommer ju vara en liten insagig typ. Det eh, eh, gillar jag. Ja. Eh, han kommer göra mål. 15? Nej. Visst vi, lägger en, vi börjar med tio, som jag ah, okay, satte men... på de tre andra förra året. Ah, ni okay, ska okay. göra tio, annars får ni inte vara ah, kvar. Men jag, jag kvar. tänkte att om inte de, alltså, då samlar vi alla oss så. om. Dem. Nej, men jag tror att vi kommer fördela ut det eh, ah, okay. ordentligt. Det tror jag faktiskt. För att det är lite så som, som vi gjorde förra året. Alltså, vi, hade, vi hade spetsen i Jockes hastighet och vi hade kraften i West Ham i centrala och sen hade vi Tesh, som sprang omkring och letade upp allting, eller gjorde sina gubbar eller gjorde så att han fick göra sina mål. Därute. Och nu har ni väl också ekonomi som gör att om det kommer bud på Jocke i sommar så kan ni göra det Jonathan Edström sa att han skulle göra om Bo Sanderson ringde, säga fuck off. Mm. Det kommer han att göra. Ja, det är, jag misstänkte ja. det. Eh, Hörni, fan vad fint att ni tittade förbi. Eh, jag gissar att ni ska vidare och fotas eller snacka med Radiosporten. Eller Nej, vad vi ni ska kan göra. sitta här en stund till om ja, ni vill. Alltså, om vi ni vi vill, är klara här efter dagen. Kommer ni tejpa upp tabellen eller, och använda som bränsle? Det räcker väl att vi säger 12, så ska det vara ah, okay. tillräckligt med bränsle. Jag har alltid tänkt på det där att upptejpningen känns så posörig. Det räcker väl att säga tolva? Jag ja, ja. håller med Ja, definitivt. Fan vad fint. Vi ska, vi ska väl börja runda av eller? Det har varit en lång dag mm. även för oss. Alltså. Jag är helt mör och efter derbyt igår, jag bara såsar i skallen. Mm. Tyvärr. Men det är bakis också. Sa du? Freddie är bakis Freddy, Han ligger och sover här <laughs> någonstans. Nej, Freddie är vaken. Han sitter här borta och bröstar upp sig och håller på i katakomberna. Men hörni, tack för att ni kikade förbi i alla fall. Absolut. Tack ja, själva. Jävla fint. Kör ja. så du också. Vilka har ni i premiären? Halmsta hemma. Halmsta hemma. Det är fullt hus ju! <laughs> fullt hus, <laughs> ja. Fullt ja hus, fullt precis. Det är det som ju. drar mest folk. Ja, men mm. fullsatt kommer det ju vara. Det tror jag. Det jag, tror jag har trippla Sirius-spelare i mitt fantasybygge just nu. Samma här. Vilka? Samma här. Nej, inte du. Nej, nej, <laughs> nej. Du tar för mycket gula alltså. <laughs> men vi har Mitov som en av två målvakter. Just nu tror jag Folkling Persson har en plats och Jocke Persson. Vad kostar <laughs> 4,5 <laughs> <4, laughs> tror jag. Men spare, Jocke spare Persson. du själv? Nej, men jag, alltså, du vet, jag kör ju Ghost Ship, jag är ah, mer fantasy-engelsk. Eller Fantasy Bermer League. Men, men, alltså, men Jocke står som mittfältare och kostar 7,0. <laughs> ja. Men alltså, har du sett hur mycket bonuspoäng jag får? Jo, men du tar Aha. ju så mycket gula att det canclar ju lite. Nej, är det, det. Ja, Du kan så... kolla på poängproduktionen förra året. <laughs> Fan, <laughs> ah, alltså, det är som jag börjar jobba sig in i mitt lag då. alltså. <laughs> sånt. Kan, alltså. kan man köpa sig in alltså? Perfekt. Ja, ja, ja. ja, ja. Det, det funkar. Men, men uh, Josef på topp. 30 omgångar. Har ja. vi en hand på det? Att du har du en 30 omgångar? Alltså så länge han inte går sönder <laughs> Så länge han inte går sönder <laughs> Kommer är också värdelös på fantasy <laughs> Alltså jag är trea i Tottenham Svenskan Och vi är fyra som spelar så den top tre, alltså, Det är väl trots allt någon form av I Sverige är det ju ett litet silver Herregud, det tar man ju Det tar man ju, ibland Ja, det är samma Nej. Det är samma Ska, ska vi... vet vad man kände? Vadå? Det kommer gå bra för Sirius i år. De kommer in och sköna ja, och glada ja. och härliga. Alltså harmoniska, harmoniska. Ja, många andra så. klubbar kommer ju in och vara lite så... Ja, bra ja, bröstar upp sig lite. Och lite, lite distans. distans och så. Och så. Ja, exakt. De här de är på gott humör i Sirius. Kolla, nu tar han av sig oh, så. Bara överkropp här oh, inne, Stenson. Alltså så, frå frågan är... Jag slog fast att... Äh, Nej, att, det där vill jag inte se. Svanen, ställ dig bredvid nu. Nej. Du går runt ja, totte... ut utanför tröjkontoret hela tiden. Alltså vilken utsikt när Stenson ställer sig bar Totte har sin konkurrens. Oh, oh, oh. Alltså, jag... Jämför alltså Jossi sin... Ja. Det finns där bakom. Det är mycket som pågår det, utanför bild det, nu. Det, det, det är två olika typer av kroppshinder. Ja. Jag vill det. säga att även om Stensson, det var en bra kropp, men alltså, det är fortfarande ingen konkurrent i Totte om vill det. jag vill hävda det. Släpp, släpp, släpp alltså. Totte nu alltså. Det dags nu. Klart det är en avslutning på programmet Där Daniel Stensson spelar trumma på Josses bagare. Det, ja. alltså, det, det är en avslutning alltså. ja, Vi skulle haft kameror åt hållet där faktiskt, vad ja. synd. Det är det värsta jag sett! Ingen av oss kommer kunna komma till den nivån, men jag vill ändå innan vi börjar runda av, sådär, lite liksom tips om man vill närma sig Stensson och Totte så kan man faktiskt gå in på mq.se eller i en mq-butik och mm. kitta sig inför våren. Vårkollektionerna mm. har börjat trilla in. Till exempel Blecks koll kollektion oh, Desert Sunset. Mycket som, linne. Eh, mycket linne, med mycket, mycket jeans också. Pikétröjor i olika material och färger. Det finns någonting för alla där. Vi med dålig kropp måste ju ha bra kläder. Så är det. Så de att, gör det, att det, så det ser ut som att vi har en bra kropp. Exakt, exakt. och då kan MQ vara med och hjälpa till. Toto20, en kod som ger 20 rabatt på alla här varumärken, de egna, Dobber, Bondelit, Lid, och så vidare. Eh, den kan man använda både i fysisk butik eller på mq.se. gäller till och med söndag den här veckan. Mm. Eh, så att eh, raska på, använd Toto20. Eh, stort tack till Lemke som är med och gör den här sändningen och alla sändningar möjliga. Jag är fortfarande helt tiltad av Stensons torso. Ah. Jag är mer tiltad av att han stod och spelade trummor på Josips bara överkropp. Det var det jag Han stod utan tröja och spelade trummor på Jossis mage. Ja, men det var som en ja, alltså, alltså, jävla avslutning. Vilken jävla avslutning! Full körning från 13.00. Vi, vi ska väl också bara föra till protokollet, det gjorde vi när Rydström och AC var här. Men eh, grattis Malmö också, städade yeah. av Halmstad. Det var ju mycket derbyfokus, men nu släpper vi ju derbyt. Nej, jag verkligen det? Fan Edvardsen var på plats igår, jag kom på det typ nu för att jag såg surrade med honom. <laughs> ja. Jag kom på det nu, bara jag surrade med Edvardsen igår. Eh, det var så jävla stolen, fint att se honom på sto, plats igår. St st stolen framför mig är eh, Stefanelli med familj också. Oj! Djurgårdens marknadschef ja. satt bakom dig i brettan tydligen. Är det sant? Ja, ja, ja. han hade, han hade en väldigt rolig utsikt igår sa han. Ah, Okej, okay, kul cool oh. för honom. Jag hade man ju släpp, glömt lite att det var derby, så att jag var ute och gick med hunden vid Odenplan vid 13.00 där. Det var ju Det det? Det var som att rädda, en, en, man rädda sitt barn ur ett brinnande hus. Alltså, jag fick liksom lyfta hunden och bara springa medan det var supporter och polisen började. Så att det var klart det var spännande för mig också. Ja, vadå, det var, det var, vilken vilken gårdag, vilken dag. Träffade ju i katakomberna här, när ni satt och höll på. träffade man ju Bosse. Ja. Körde han den? Nej det gjorde han inte. Körde den. Nej det gjorde han inte. Men han var såklart inte helt... Körde han den? Nej det gjorde han <hör> inte <hör> heller. Han bara, han bara körde handskaket. Tyst nu Fredrik. har på i tio år. Milo har stått och fan Isak har hållit på. Fan kan jag bara få det lite idag eller? Ja, så alltså, ta den. Jag, menar, jag fan, tänker, din, jag din, tänker din, framförallt på lyssnare Din röst är inte så behaglig att lyssna på. Nej faktiskt. Om jag bara får flika in det. <hör> inte så jätteskönt att lyssna på. Mitt huvud sprängs. Okej. sluta skrik snälla. Alltså vad håller du på med? Ska så. du stänga ner det här? Innan, innan här ska vi också bara tacka våra vänner på Hello Fresh ah, Som ja. gör Tuttos svenska och möjligt. De har varit med oss länge och vi älskar dem ju. Och det är ju så bra när man kanske haft en liten hård gårdag. Man var på derby till exempel. Kan det stå en liten låda och vänta på det <laughs> Exakt! Står det en ja, låda ja, ja, utanför? Ja, nästan det. Det är någon asiatisk lax och det är, ja, det, är det ena och det andra. Men det är väldigt goda grejer. Och man behöver ju inte koppla på hjärnan så jävla mycket. Du har ett recept framme, du har ingredienserna där och så har du en jävla kanonmåltid. Mm. Det är Använd, för mig. <laughs> använder ni koden FRESHTUTTO får ni också 1359 kronor i rabatt. Även om du använt tjänsten, men inte senaste 12 månaderna. Så tack så hemskt mycket för det här. och gå in och lägg er order på HelloFresh.se. Tack vilken, så mycket man. Vilken dag det har varit då! Mm. Alltså, Roligt! För, för, det här är en av de roligaste äh, dagarna på året. Ja, mm. kanske inte... Alltså, jag hör ju vad du säger, att upp, som, som isolerad dag. Sen hade jag gärna mått lite bättre idag, men kul för dig mm. att du får må bra. Men själva och konceptet, att... upptaktsträffen, det här är ju är, och... är ju jävligt roligt. Det var ju också en givande förmiddag. Som, det har ju redan väckt lite irritation och rubriker när det har, från scen då. Det har Det ju varit Innan lunch, innan vi drog igång, var det ju paneldebatter och diskussioner. Noah Bachner var uppe med SEFs, Han är väl sportchef, Svante Samuelsson, nu för tiden. Mm. Mm. Och klubbchef i Elfsborg, Stefan Andreasson. De pratade om liksom, hur ska vi nå liksom topp 15 och hur ska allsvenskan bli bättre som liga. Tyckte det var spetsigt att Andreasson typ kallade Uefas ranking för bluff. <laughs> Andreas som går runt och är spetsig. Han sa också till mig, äh, såhär, kan, kan du inte gå in och ljuga lite om att folk har snackat skit om andra klubbar och <laughs> podden så att det blir lite liv på ja, den här upptäckten? Han, han är rolig han är, alltså. han, är, han är absolut rolig, så det var lite spetsigt. Sen var det också intressant med varfrågan som yes. diskuterades med Simon Åström som väl är ordförande i ISF tillsammans med Andrea Möllerborg på scenen där Andrea Möllerborg hade ett väldigt eh, intressant eh, resonemang om att eh, VAR eventuellt görs att bedömare eh, inte dödshotas. Vilket det var en märklig take. <laughs> ja, hon, äh, det är en take. Man det, det, det det, har ju till liksom. <laughs> ja, det känns inte riktigt som att Andrea har liksom, kanske följer den europeiska fotbollen svinnoga. Alltså, var... menar, hon att, menar hon att supportrar inte blir arga över domslut om domslutet Man blir ju för, snarare av VAR? Man, man blir snarare ännu mer ja, men, arg. blir ännu mer arg när man ändå ser att men det där är ju också fel! Ja, du fick arg. dessutom kolla på det i slow-mo 45 minuter. Mm. Och det ändå gjorde fel! Du ja. är galen liksom. Det blir ju, frustrationen blir ju större. Konspira alltså, konspirationsteorierna ja. blir ju blir ännu starkare. Så, ja, det, det är väldigt fast, sällan för efter de match som ju... man känner så. Fan, hade det där bara videogranskats hade jag inte hört av mig till alla Kim. men nu är det nog bäst ja. att jag liksom... Ja. Alltså det är ju konstigt resonemang. Ja, Vad har det någonting att göra? En annan sak som var intressant var ju när... Lindwall var uppe också och pratade om det som har varit de senaste dagarna med Just det, säkerhets... säkerhetsfrågorna och, och att SEF verkar ha gått till polisen utan klubbarnas vetskap och, och äh, ja, man, lobbat för att det här med att tömma läktare. Ni vet, vi, vi pratade om, ja. om det mycket i fredags och, och förra veckan. Men, och där var man väl ja, man, en, en lite halv, eller hel kanske det var, pudling från SEFs sida. Man i alla fall var inne på att ja, klubbarna, vi, vi får väl helt enkelt se oss själva i spegeln, vi kanske inte har varit tillräckligt tydliga och så vidare. Eh, så det var väl ändå också en sån eh, intressant detalj som, som man väl får ta med sig. Vi får väl se vad det, vad det blir av det, eh, trots allt. Chatten är väldigt sugna på att vi snabbt snabb ska säga vad vi tycker om medias tippning. Eh, ska vi gå igenom tabellen? Nej, men vi behöver inte gå igenom tippat. hela. Vi kan säga... Vad som sticker ut. Jag undrar vilka som är Etta är då Malmö eh, som ska till Europa med eh, Djurgården och BK Häcken. Det är lite oväntat okay, ändå. Ja, jag lite hade nog eh, alltså. trott eh, att folk skulle tippa Elfsborg eller kanske Bajen till och med. Där. Men topp Men... fyra är ju, det är ju väntat. LHC-Häcken. Liksom. Mm. Vi, ja, vi, på... vi drar hela tabellen, eller för de som inte har sett den. Ja. Malmö, Djurgården, Häcken, Elfsborg 4, AIK 5, Bajen 6, Kalmar 7, Peking 8, Mjällby 9, Blåvitt 10, BP 11. Sirius 12, Värnamo 13, HBK på kval och ur åker enligt BD, då nykomlingarna VSK och Geiss. Det är ju Sirius en, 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 som sticker ut där tycker jag. En klassisk uh, nykomlingarna ur, där tar ju folk bara easy way out. Jag är ju till på att uh, media tippar AIK före Bajen. Jag det har jag gör, ändå till på. Men jag ju till på BP oh. före Sirius med. Det tyckte jag var ja, jag tycker en BMW, ja, oväntat. Ja, Sirius är oväntat. Väldigt. Mm. Det är oväntat. Mm. Men folk går väl också... Alltså, det är en färsk omröstning som gjordes för en vecka sedan. Då går väl folk ganska mycket på att Bayerns försäsong har varit svag. Att uh, Sirius... Alltså BP går inte till kvartsfinal medan uh, Sirius inte tar sig vidare från gruppen. Alltså man tar ju väldigt dagsfärska åsikter. Så, så jag, tycker, här, jag, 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 jag håller med om att Sirius kanske uppnått snäpp mot BP. Då, möjligen så. Mm. Men annars... Mm. Det är som Jag tycker ut. att det här är en ganska rimlig. Här, här och nu är det en ganska Sen rimlig. det är det ju tippa. dumt att tippa liksom de som kommer upp från superettan ur. För det är väldigt sällan båda, båda åker ur. Och, ja, men det, det kan vara någon som åker ur varje år, liksom, men, som det men det är väldigt sällan båda två åker ur. Ja, VSK har ju ändå försökt eh, jobba med så här alla tippar och sist, eh, sådär. men nu är de det är vi faktiskt bränslär. tippade Jag näst sist. Jag har inte sett ja. någon som har VSK sist. Nej. Typ. Exakt. De försöker bygga upp det narrativet själva, Exakt. för att ge sig själva. Köra tack för bränsle Golden så Fuel Awards. Det kan det bli. <laughs> Två VSK. Goal. Du sa den. Sa du sa den. Eh, ska vi klappa ihop den här eh, lilla verksamheten eller? Och vara tillbaka igen eh, på onsdag med ett vanligt avsnitt. Sillysvenskan imorgon eller? Mm. Sillysvenskan ja, givetvis, alltså, där Diffen spenderar Europa pengar. pengar. verkar det som. Tokmak. Jävla namn. Ja. Ennoyen, vi mötte ju honom när han en Ferencvaros, när vi var i Champions League-kvalet där 2019, när vi vann allsvenskan. Så mötte vi dem och han var ju otrolig då, men det är ju fyra år sedan. Så... Får vi se. Ska man säga att han har blivit fyra år äldre? Nej, det är ganska rimligt. <laughs> ja, om det var fyra år sedan ni mötte så har han nog blivit... 30 år ytter från Norge. Mm. Så, Får vi, se. Folk, vi har ju väntat på att om vi går vidare i Europa så kommer det spenderas, så det är större som honom. Josip Ladan breakade det igår. Jajamensan. Trolig han är Josip. Aj, aj, han aj, kommer jag kommer sakna det. honom så otroligt mycket när silly är över. Jag gillar ju honom ändå, liksom. alltså, det är det här körsbäret på glassen han sitter nu när han kör silly. Körsbäret på glassen. Jag kommer sakna honom. Alltså, han, han dör ju inte när silly är slut. Ja, silly-Josip dör ju då. Silly-Josip! <laughs> Stäng ner den här skiten nu Vi stänger ner. Vi är tillbaka på onsdag. Tack för att ni har varit Tack med oss. Här så mycket. Dag. Var vi, har varit, vi hörs. Hej hej.